strax. Chatten ska bara starta livestream så kommer vi dra den sen. Hey, jag fick notis. Let's go. Nej, fick du? Nej. Ja, let's go. Vänta lite, vänta lite. Jag ska bara göra det. Ja, nice. Ja, exakt. Gure maestro, man får blada om folk skjuter. Vad kommer koden stå? Vi kommer skriva, alltså vi kommer ta allting. Okej, Line Life, det är riktigt nice. Ja, jag vet att man fick notis. Alla spamma kod, så är det enklare att se koden när han skriver. Ja, exakt. Om vi kör efter den här. Ja, chilla alltså boys. Ha tålamod, vi kommer dra den alldeles strax, koden. Ja, vi kommer skriva den i chatten boys, vi kommer att göra det. Så bara lägga in. Just nu är jag live på YouTube. Så. Live på IT. Louis, vi får se. Alltså, det skulle vara nice om vi kunde dra en alldeles, alltså någon dag så snabbt. Ja. Nice, fet. Vi drar väl koden direkt hem då. Duos ska det vara. Allihopa som vill vara med. Det ska vara duos. Så bara kolla grejer. Så, ej 14 inne, välkomna allihopa. Ska vi se. Jag har snart 1-7, alltså det är sjukt. Känna Crafty, känna Ninja Hyper, känna Ville, känna Fassi Free HD, känna Solo, känna Charlie, känna William, känna Ville. Känna Elias, känna Hampus, känna Carl, känna Arthur, känna William, känna Givet Infa, känna Hattet. Snälla säg koden, ja vi kommer dra den alldeles strax. Känna Hinsson, alldeles strax. Känna Arthur, känna Lilan, känna Andreas. Måste man vara två i lobbyn? Ja. Boys, om ni chattar från och med nu, om ni chattar om koden, ni alla som... Välkommen till streamen allihopa. Eller kan jag invita... Alltså, skulle jag kunna invita två till partiet? De är riktigt... Eller Andreas och en som heter William. Ja, vi inviterar dem. Ska vi se här. Ja, vi kör. Vi kanske kunde... Nej, man får ett vinst. Man får inte vinst. Vänta, Jon. Känner du Gudmaster och känner Elias? Vi kanske kommer köra squad sen, ja. Där vet jag en. Jo... Hallå? Bli bannad hallå. Där. Tjena, jag kommer nog dölja dig på kanalen, eller så kommer jag blockera. Jag blockerar dig. För att annars kommer du... Hallå Jonsson. Ni kan... Du och Andreas kan köra duo i scrimmen. Eller så här i turné. Han gör den här som helst. Alltså, ni kan... Ja. Jaha, det är fullt. Så, nu kan du göra, för alla får vara med, det scrims till alla. Okej, vänta, vad ska vi göra för kod? Okej, koden kommer när som helst, så bara... Nu drar vi koden, boys. Tjena, Andreas. Tjena, Andreas. Hallå, Andreas och Andreas, du kan köra du med Jonsson. Strax, ta det lugnt. Ja. Robert, tack så jättemycket för din sub. Men hallå, vänta, jag kommer muta typ så. Nu har jag mutat. Nej, jag har inte mutat alla så. Vi hade 360 tittare innan. Alltså, jag hör dig, QX och Jonsson. Ja, det är som här. Elias, inget sånt. Vårda ditt språk. Duos är det. Nu är det duos allihopa. Jag är på väg på Fortnite. Det ekar. Vem som gick var det? En ny kod helt enkelt. Det är... Hallå, startar inte än för att Andreas eller vad heter, har inte kommit in. Men vi kan dra koden. Ja, okej. Ja, dra koden. Vänta några minuter tills jag hinner skriva. Kommer koden idag? Nej, så den kommer imorgon klockan 3. Okej, jag säger det. Men det kommer snart. Alltså, ta det lugnt. Har jag dig på Epic? QX, om du kollar min så här, eller du kan ju se annars. Ja, men du kan bara säga. Ja, S-E, små bokstäver, S-E,
12. SE12. SE12. Med små bokstäver, S eller bokstäver, SE12. Och allt sitter ihop. Det ska vara duo, det ska vara duo. Här. Vad heter du då? SE12 är koden. Smart. Accepta. Du klickar ready. SE12. SE12. Bra. Geve default skriver och kaxbetten. SE12. SE12 boys. Glöm inte sub om ni är så att uppskattas riktigt riktigt mycket. Alltså det kommer okay, vara många nu räcker det. SE12. Det där har ni koden. Cute 99 pers. Det är nice. Gud, du har fan 300 tittare. Säg koden igen, jag var inte så här. SE12. Små bokstäver, SE12. Alltså det är riktigt nice. Alltså S eller Z? SE, alltså E, S var det. Okej, AQA, kör. Ja, jag startade. Åh jädra, 239. Alla kommer dock inte kunna komma med, boys. Välkomna alla. Tack så mycket, Challe Flips. Nej, vad ryxelin. Våga att alla kommer inte kunna med. Det funkar inte, då har du inte kommit med, tror jag inte. Vänta. Alltså jag kan inte vänta, vi måste typ starta. Det är ju lite ripp alltså. Det är liksom, om det verkligen är 300 personer som försöker komma med i våra match just nu, då är det 200 som inte kommer med liksom. Ja, det är 200 som inte kommer kunna med. Det är det precis som alltså det är typ in, det är okay. Typ precis, jag vet inte. Alltså, starta matchen nu. Du får ju nästan shoutout med ditt namn liksom. Tjena Eje. Jag kör bara, har du tryckt redan? Ja, man kan stänga in, du måste klicka med den alltså. Nej. Okay. Men det, man måste ha support kritikal. Tjena Charles. Vad är koden? SE12. SE12. Jag kommer starta när som helst då. Starta inom 15, 14, 13, 12. Tack för subben Anton Swedish Gamer. 10, 9, tjena, Charlie, 8, tjena, Elias. 7, 6, jag kan inte vänta, 5, tyvärr. 4. Ska... Okej, vi kör nu. Det är 451 personer som försöker. Vissa kommer inte komma med alltså. Det är många som inte kommer komma med. Alltså, om ni kommer med då har ni tur, ska jag säga. Men hallå, Jonsson och Andreas. Ska vi köra? Allting är sjukt bra med dig. Hallå, QX. Tjena, Twitch Oliver. QX. Ja. Efter det här kan vi kan köra så här squad scrims. Ja, exakt. Men jag, boys, jag kommer mjuta er för det är några. Nej, vad det är jättemycket. Tjena Emma, välkommen till streamen. Har du addat tillbaka med en Simson? Just det. Så, har du addat mig? Gurra, jag har mjutat alltså, tillbaka alla så att jag kan koncentrera. Kom in. Alla Jonsson och Andreas, jag mutar det så länge men jag anmuter det sen. Lycka till om ni kommer. Så. Nu kör vi. Kom inte med. Aj, okay. Det är många som inte kommer med, men det är så här. Det är lite, ska vi droppa snabbt? Nej. Ska vi se. Okay. Landa inte vid oss, för då kommer ni bli dadade. Container. Ni får inte landa vid oss, vi kommer dada er på direkt. Gabriel, tack så jättemycket, Emma. Det är samma alltså. Vart droppar vi? Nej, eller ska vi? Ja, det är loot där. Ja, om ni landar vid oss så kommer ni att bli dödade, för vi kommer att reporta er. Det är scrims, eller, så efter... Ni kommer helt enkelt dö. Efter tredje cirkeln får man börja döda, man får inte döda en. Men Alex är riktigt legendru. Man får inte börja döda en. Jag har snart alltså 1-7, det är helt sinnessjukt ju. Ivan, nice. Landa inte vid oss, boys. Landa inte squad vid efter. Oss. Ja, vi kommer ni att kunna köra blir dödade, efter. Ni kommer bli reportade om ni dödar Sabani. Oss. Välkommen till streamen. Det är folk som landar vid oss, tror jag. Landa inte vid oss, landa någon annanstans, döda inte varandra. Det, jag tror inte det är, fan vad nice att det inte är folk som landar vid oss. Jonis, alltså det är, om jo, du det skriver sådär, någon... alltså det är inte mitt fel att du inte kommer med. Det är du som har något problem att du med din ADHD, alltså du måste fixa. Ett tips är att du går till en psykolog och, skriker till den att du har ADHD. ADD och allting möjligt. För att det är riktigt, alltså du måste, om man har sånt så måste man kunna bärska det. Det går en viss level alltså. Man måste kunna hålla det inne alltså. Ja, på något sätt måste man faktiskt, jag kan hålla med. Mhm. Ragea hela tiden, kan man ju inte liksom. Oj, vad, alltså vad hes jag är alltså. alltså jag är riktigt hes. Alltså Chanty, du fattar inte hur mycket jag har längtat dig genom att köra den grejen alltså. Ja, det är samma alltså. Alltså jag kan inte prata, man hör inte mig, alltså man hör ju inte mig. Hallå. Nej men alltså jag pratar typ så här alltså. Jag, alltså herregud.
Det är jättemånga som har det i min klass. Tack så mycket. Vem spelar med utsikten Q? Eller jag vet inte om det kommer att funka. Det borde funka. Nej, det funkar inte. Fast det är jättekonstigt att det inte funkar. Och jävlar, jag gick från 300 tittare till 240 tittare. Ah, ja, det är ändå, nice med 240 tittare. Det är ändå riktigt nice. Ja, man ska inte tacka mig heller, liksom. Mycket sten och mycket trä här. Så nu är det bara att fixa... Fixa det. Jag behöver shotgun alltså. Så kan vi gå och dra in en smitetempo och hämta lite metall från bilar och sånt. Jag har en pump. Man får inte bara döda varandra än, boys. Vad är din creator code? Vi kan ju undersöka 05 min creator code. Okej, Stefan, du får det skitbra riktigt legend du. Jag kommer inte med. Nej, alla kommer inte kunna med. Det är en tredjedel som kommer kunna komma med. En döda mig och det är bara rapporta om de döda. Men ät gurka då. Man får inte döda varandra. Ingen killing eller vad man nu ska säga. Ingen dödning. Man får inte döda varandra helt enkelt. Julius Caesar var ripp. Vad är koden? Vi kommer dra den inför nästa match. Vi har redan dragit denna koden. Som det kan bli samma kod. Men vi kommer dra nästa kod nästa. Hur många tittar då du? 41. Ja, det börjar gå uppåt för dig. Efter matchen kommer du typ ligga på 100. Ja, förhoppningsvis. För mig är det party. Inte just nu, vi har typ, vi har stängt av party just nu. Oh my god, om det där är Stream Snipers, jag blir... Fast de åker till mig dock. Ja, där kommer cleanersarna. De här ska dö. Där kommer Stream Snipersarna. Jag behöver hjälp. Det är streamers. Jag är på dig. Alltså, men alltså på riktigt Stream Snipers, alltså snälla! Vad är det som är så roligt? Vad är det som är så roligt att döda en streamer, alltså seriöst? Det är det som är så roligt att döda en streamer? Ni har redan börjat skjuta, ni har redan börjat. Ni kan inte börja något och sen sluta det liksom. Sorry. Han här ska stända, alltså. Han här ska dö. Han här kommer aldrig leva med, nej men alltså. Ni får inte, alltså ni får inte... Jag är död! Han dödade mig! Han finishar mig! Alltså vilken, alltså du, alltså vad heter han? Alltså... Ludvig KTV 05. Det är 05 som bara... Personer kommer komma till oss nu med, vi måste vara beredda att ta en till fight. Alltså på riktigt, jag hatar Stream Snipers, alltså jag hatar, alltså... Visst, många är så jäkla snälla av er, ja, du kommer om. Men många är så, alltså på riktigt, jag fattar inte vad ni vissa tänker, alltså. Oj, vad roligt det är att dö, ha? Vad roligt det är att dö, alltså snälla, vänta, döda inte den sista, döda inte honom. Eller vänta, döda inte honom, nej. Okej, ta det lugnt, vi dödar inte dig. Ta det lugnt. Varför sköter på oss? Jag måste ha HP. Nej, du får resta din kompis, du får resta honom. Okej, du får resta honom. Vi kommer inte döda dig. Nej, gör inte det. Eller? Nej, gör inte det. Det är jättet... Eller? Jag måste ha HP, alltså... Nej. Jag minns. Och allting. Här. De kommer döda oss, så de kommer... Du! Nej. Droppa minister! Han tar upp mina minister, så droppar de nu. Alltså, droppa dem. Droppa dem! Alltså, jag kommer döda dig om du inte... Ja, minst alltså, om det är bara att du joinar. Droppa! Alltså, det är droppa nu! En tredjedel som kommer kunna komma med dock. Så droppa jag dem. försök komma in. Droppa minisarna, hallå! Droppa minisarna till Shouty. Droppa minisarna nu, hallå! Nej, jag kommer döda hans kompis snart alltså. På riktigt, ska jag inte alls. Droppa minisarna nu, alltså seriöst. Alltså finishar jag på riktigt. Men... Alltså, är du störd eller? Är det så roligt, ha? Hey, what's up, ska jag dö? Nej, jag kommer finisha han alltså. Så nu är de döda. Haha. Nej, men alltså seriöst, ni får på oss, ni måste på alltså, vilken legend, tack så jättemycket för dina minis. Eller din mini, tack så jättemycket. Ja, mer personer alltså, skjuter mig. Det uppskattas, tack så jättemycket alltså, för din mini. Det är det som är det roliga, ni måste lyssna på streamen. Ni måste lyssna på streamen, alltså ni... Jag vet. Ni måste ha koll på streamen, ni måste ha ljud. Ja, det kommer personer till mig. Är Stream Snipers? Åh, taggade flygplanet! Nej, jag taggade flygplanet med sniper, alltså med sniper, jag knockar! Haha! Nej, är det Stream Snipers?
Jag hade streamsnipat först, men jag skiter det, alltså jag kommer döda den. Jag finishar den. Streamsnipa inte. Vad roligt det är. Lite aim from beast. Vad roligt det är. Gud vad kul. Ja, hans teammate är schysst i alla fall, hans teammate är schysst. Vänta, han är inte streamsniper, chilla, chilla. Han är inte streamsniper. Alltså skjuter de på mig, alltså då kommer stända, alltså 60 personer streamen. Jag kommer döda varenda en som skjuter mot mig. En enda gång, alltså är det ett skott de är döda? Är det ett skott de är döda? Glöm inte subba på Shouty Boys, han är... Ni får springa härifrån nu alltså. Ni som är bredvid oss, springa härifrån eller så dör ni alltså, ni kommer stända. Springa härifrån! Skull Ranger, är det så? Eller Skull Trooper heter det väl? Vargen! Springa härifrån! Eller Renegade. Nej, de där är jättesnälla. De ja, men bra, de springer ifrån, de springer ifrån nu. 64 personer i streamen, välkomna allihopa. Flygplanen, kom, vi måste ta den nu. Ta den nu, så att inga andra kommer. Ja, vi tar planen, kom. Jag hämtar upp dig, Nej, jag måste ta det. Vänta, jag är chilla. Jag ska bara hämta. Nej, han andra ska inte hoppa på, så ni får inte hoppa på våra flygplan. Jag jobbar på. Åk. Det där var clean, alltså. Det där var clean. Sex pers i streamen, välkomna allihopa. Scream, ja det är typ Scream. Glöm inte sub om ni är nere så hade du uppskattats riktigt mycket. Alltså kom, så alltså QX, du är första. Din första, polare är dum i huvudet, skriv inte så Jakob, då blir du bannad. Eller då blir du bannad. Alltså Jakob, om du var någon av dem som dödade, eller som, Jakob, om du tog upp minisar, så sa jag till dig flera gånger, men ej, det här är en till spricka. Men ni lyssnar inte på mig, därför dödde jag er, för jag skulle ha minisarna. Jävlar vilka spricka. Jag behövde ha shielden alltså, ni lyssnar inte. Då är alltså Jakob, alltså, ni lyssnar inte på mig i så fall. Eller så hade ni inte streamen uppe. Nej, vi har sagt flera gånger att ni ska streamen uppe, ja, ni är döda alltså. Det är vi från streamen, det är vi från streamen. Ja men de här är döda. Aj, tog vi damage också, jättekul. Det är så, det är värt det va? Det var värt det, ha? Är det värt det alltså, på riktigt, är det värt att skjuta på några? De här är fan bra. Ja men jävligt roligt, jävligt skoj, hahaha. Alltså finisher, yes! Sitt ner alltså, seriöst! Jag kommer till dig, chilla, jag kommer. Alltså vilken råtta här är alltså. Jag kryper ner. Åh jädra vad många stream snipers denna matchen är. Ja det här har inte varit roligt alltså, jag kryper ner och sitter under här. Kom ner hit bara. Knocka en. Tjena Malte härligt, tjena Tommy, tjena Legacy. Alltså, kommer strax. Många som Men alltså kan du lista? Alltså, bra, alltså snälla säg att de går för... Om du hinner alltså, nice. Hej tjena Jakob, döda inte varandra. Glöm inte sub om ni är alla som gör det är riktiga King Kongs. Åh, oh, shit. Hade han pump? Det hade han väl. Jag ser dig. Nej. Vad händer? Jag ser dig. Du, nej. Bandaget i vägen, eller? Så. Bra, nu resar du. Okej, de här är schyssta. Åh jädra vad många det är. Här, bandage. Tyst, dansa inte. Så att de vet att vi älskar dem. Ja. Vänta, ta bort din shotgun. Ta bort era shotguns, boys. Okej, okay, D-string snipers. Ut. Fan, vad många string snipers. Dör det inte domaren och dem. Tagga. Nej, jag tror det är domaren. Ja, det är en domare.
Oj, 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 jag kan inte bygga. Nej, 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 nej! Skjut inte på mig, hallå! Skjut inte på mig! Ja, men jävla roligt. Så skoj. Ja. Report player. Vi, eller nej, vi stannar, vi stannar. Jag vill nästan liva alltså, för att det här är... en ultra-olver, kingar du? Det är inte okej, alltså man kan inte göra jävlar, så. Jävlar vad många det är som dödar alltså. Man kan inte köra med såna här personer. För det är så många som inte lyssnar. Många landar med oss bara skjuter för att de ska vara med på alltså, streamen. Mm. Seriöst, alltså det är inte roligt. Ja, det kanske de har det. Köra exosy. Köra sweetland. Lämna, nej inte just nu, vi kommer späcka klart gamesen. Jag blir så arg. Glöm inte sub om ni är nya och likea gärna streamen så hade du uppskattat det riktigt, riktigt mycket. Nej, men du har ändå 81 tittare. Mm. Kolla alltså, jag... Vänta, jag ska bara... Ni kör så här. Varsågod, alla får döda varandra. Alla får döda varandra. Jag måste skruva ner värmen. Så alla får döda varandra, det är bara döda varandra allihopa. Så du får likea streamen så hade du uppskattats riktigt, riktigt mycket. Alla får döda, känner Malin, känner solen. Suben, kungen Abbe och Jalle. Kör squad efter. Ja, vi kör squad efter. Välkommen allihopa, tack så jättemycket för subben. Nu ska jag skriva mycket. Glöm inte att lämna en sub så på någon teaser som missar inte en stream eller video. Alltså seriöst, döda alla. Alltså ni får döda varandra nu. Döda Anna, PW. Sätta, exata. Alla får döda varandra, varsågod. Alltså jag bryr mig faktiskt nu. Alla har redan förstört allting. Vi ska liksom, alla går för oss. Tack för subben Kasper, tack för subben Hampus, tack för subben barn här, riktiga länare. Ja, nice. Nej, vi kommer köra squad efter, vi kommer inte köra solo eller någonting. Jag är sad att man bara kan späcka två. Det är ju Jonsson i mitt lag. Åh jädra vad planet laggar. Åh vad trött jag är. Nej, 61, tyvärr inte. Vi ska köra med några andra. Jag ammutar dem, Hallå boys. Alltså det är så tråkigt när de bara streamsniper. Allihopa, du vet. Det var den tredje cirkeln och alla började gå för oss och sånt. Dog ni? Vi var inte med i gamet. Nej, det är inte riktigt. Vi är inte med i varit. Ja, varit. Bro, får vi med? Alla får vi med, men dock alla kommer inte kunna vara med. För att det kommer, det kan bara vara 100 personer. Hallå, ni får lämna sen när gamet är klart, så då kör vi squad. Ja, ja. Och nu är alla bredvid varandra, för nu kan vi alltså verkligen köpta. Alltså, vissa är så dåliga, alltså de kommer dö i stormen. Gör han inte alls vad stormen är då. Och jävlar, det är 22 pers kvar. Va? Ah, han fick ett land, let's go. Ja. Ah, jag vet Kevin boy, de är riktigt dryga. Tjena Hugo. Köpte du Poise Play? Ja, jag kan bara Tjena Essence. Hur joinar jag? Räkan, för det första spammar inte. Nej, Liam, tyvärr inte. Alltså, vi kan visa hur ni gör efter detta gamet. Vad är koden vi visar efter gamet? Ja, Emma, det faller riktigt bra. För vi drar ny kod varje game. Sina Miltons. Jag är ju snipers. Ja, det är också. Miltons. Oh wow. De är ner. Fuck. Går det bra eller? Möter ni varandra? Ja. Hur har det gått då? Han har också ägare nu, men så ramlar han ner. Då har du bara kört en eller? Ja, det är det första. Men nu får man döda varandra i alla fall. Tjena Salt, du måste kina Poggyboom. Det fick man tydligen typ långt innan också. Kan de inte vara med? Ja, det kan de. Och många alla saker. King är du vårt gäng, men skriv inte på PS4. Alltså, vi är just nu 300 tittare sammanlagt. Alltså, det är sjukt. Åh, herregud, jag mutar den där 200. Jävlar, mycket lugnare blev. Ja, jag vill ha mutat dem. Jag ska bara ha lite mutat dem, sånt. Yes, han blir trappad. Let's go, han blir trappad. Let's go. Men ska alla vi fyra köra skål sen eller? Ja, det kommer vi göra. Hallå Jonsson, är ni med i gamet? Glöm inte den där like och kör, ni ska inte gjort det. Nej, det har kört med till. Okej.
Den här skaden kommer vara sjuk alltså. Skojar du? Kan vara med i partiet inte just nu. Som sagt, vi är i party och vi kommer muta efter typ varje game. Eller så att man kan koncentrera sig. Yes, han blir lockad. Vad är koden vi drar efter nästa game? Eller innan nästa game. Glöm inte sub och like och stream så att jag blir för glad om ni är nya så är riktigt jävla in. Let's go, han blir lockad alltså. Let's go. Woo! Kan jag vara med på skaden? Nej, det kan du inte. Vi kommer att köra med Andreas och Jonsson, så ni kan inte vara med på skvall. Va? Fan, vad brinner. Vad hände? Jaha. Fan blir det? Han hoppar igenom mitt golv. Vad fan blir det rädd där alltså? Är det jävla hacker möter eller? Vart sitter ni och campar? Sitter ni och campar i buske? Tack så ben Liam King är du? Eller då kommer ni dock bli alltså, vänta. Ska vi testa att köra vanlig skvall till exempel? Alltså den här skvallen kommer att vara sjuka, så vi kommer vinna varenda match. Jag skojar inte ens. Alltså, alla vi fyra är bra. Det är ju det som är det sjuka. Tjena, Anil. Ja, oh, King är du, Liam. Tack så jättemycket. Ja, Felix, efter den här matchen. Vad är koden, vad är koden, vad är koden? Tjena, koden just nu är S... S- nej, men jag säger... Jag, ah, men ni kommer ändå inte kunna joina, för vi är i ett game. Så vi kommer dra en ny kod sen efter. Hello, man, så, ja, ni behöver inte fråga vad koden är. Vi drar den till nästa game. Så enkelt är det. Tjena, 55. Ja, King är du friskungen, tack så mycket. Det får man hoppas liksom. Jag skojar inte, han trappat mig två gånger. Alltså på riktigt QX att du hade 300 tittare, det var ett sinnessjukt egentligen. Ja, nu ligger på 260. Ja, men det är bra. Men vänta, men, chatt, alltså, vi har tittare jag har, eller alltså, chatt, det där är ett jättebra. Alltså, det är jättekul. Jag har 81 tittare just nu. Oj, han var inte bra. Hallå, chatt, kolla snap. Oh, wow. Vem ska det, eller vem ska vara du? Ja, okej. Oh, nej. Nej, då kan du ta hitta den. Droppa så. Nu har du high ground. Jättesant. Faktiskt. Jättesant. Det är bara att många som kör det så. Ja, men ja. 76 för streamen, lämna sub, 1700 snart, alltså det är helt sinnessjukt, lämna sub, se på notiser så missar ni inte stream eller video, lämna like på streamen, dela den kanalen till nära och kära, använd min support och create a call, nej men alltså. Vad är reglerna? Inte stream snipe oss. Snap. Och så precis är det gömmer ner och så drar han uppåt. Vad fan är det här för hela spel? Sluta skrik, det är inte jag, det är de i mitt party. Jag skriker. Ajajaj, det är sista, person. Oh, kommer jag fyra upp från 4600 blir det. Det är riktigt nice. Har du hört den låten? Han lägger den. La, pyramid. Men snälla någon. Nej. Alltså, gurra bästa. 3 upp från 4600. Va? Nej, reda, hur växer du? Jag har 37. Ja, det är, alltså jag har vuxit typ 200 substen och streamen. Nej, han dör. Lämna en like på streamen. Är det solo eller skad eller duo? Det är skad. Hur många är det kvar? Det är Ville, vad hände? Eller vad händer? Vem är det kvar? Är ni vill köra till eller ska vi liva? Va? Jo, jag spelar jag men jag kan inte se vem det är mot. Ni kan, ni behöver inte lämna. Alla subbar de nya. En sub från 4600. Oh my baby god. Alltså, jag tror vi skulle kunna nå 5000 i streamen. Det där ska nej, du inte göra. Stupid. Fan vad jag har spelat dåligt imorgon. Ey, 4609 subs. Ey, let's go alltså. Tack så jättemycket alla som subbar, ni är riktiga legender. Tack så jättemycket för ert stöd. Yeah. Hey Origin Whiteout, alltså riktig legender. Dansa default dance nu. Default. Okej, okay, oh, nej. Ja, du får det bra, Ville. Alltså, riktig legender, Ville. 39 spektitels. Va, hur fan kan han bygga så att jag ramlar ner? GG. Alltså, GG! 300 tittare igen. Tack så mycket Kevin, tack så mycket Mecke, tack så mycket Köttbulle. Riktigt legendary. Om nu kommer ge mig det för att det är GG.
Spara alltså, mig också. 300 tittare, det är ändå sjukt. Ska vi lämna så nu? Andre, ja, ni kan lämna. Tack så mycket, streamer 305 riktigt länge nu. Så, alla trycker squad. Ska vi köra sword fight squad? Kan någon banna Anton den där snubben? Koden, vi drar den nu. Okej, säg koden så drar eller ja. Alltså, vänta, jag ska vajta Jonsson. Och ni får gärna gifta mig något skin av det så att jag har blivit jätte... Alltså, om någon giftar mig den här så får den shoutout alltså. Jag kommer länka hennes kanal i hela chatten i ungefär en minut. Den som giftar mig, Poised Playmaker. Det var lätt att hitta era namn, alltså ni var precis bredvid varandra. Alltså om man giftar mig Poised Playmaker så kommer man att bli länkad i chatten ungefär inte längre. Hej hej. Okej, boys, klicka på squad nu för nu ska vi göra squad. Det ska vara squad. Vill ha med en teammate, trycker på fill och alla kör ni don't fill. Säg vad koden alla teammates ska vara ready förutom den som skriver koden. Boys, squads. När ni skriver in koden så skriver ni in... Left night gang. Left night gang. Säg, dra bara någon kod. Vänta, typ QX Gustav. Nej, jag ska kolla grej. Nej, han har också den. Jävla liggen. Första gången den någonsin kom ut. Jamma. Vi drar koden strax. Tack så mycket Milton, tack så mycket Kippe, tack så mycket Fortnite. Nej, det är riktigt liggen du. Vi drar koden. Ta det lugnt boys. Okej, Twitch Olve, du får det sjukt bra. Riktigt liggen du, alltså 300. Koden är... Koden är alltså... Koden är kod 7. Koden är kod 7. Fyra bokstäver, kod 7. Kod 7 boys. Här har ni kod 7. Koden är kod 7 med små bokstäver. Kod 7. Kod 7 med små bokstäver. Och fast de inte tror att det är 7. Det är inte en 7 bara, det är kod 7 ska det vara. Jäkla 300 tittare. Ja, alltså det är sjukt. Men hur många tittare har du? Jag ska kolla här. Jag vänta. Bara typ 100. Nej, 73 har jag. Nej, vi har ungefär 400 tittare sammanlagt. Kod 7 är den. Om man blir shoutad alltså, så kommer jag länka den ungefär en minut eller mer. Sen kommer man bli länkad efter en match också, tror jag. Är det kod med 7 eller redo? Bara? Hakovic. Nu, alla kommer inte komma med, nu kör vi. Sluta jag startar den just nu. Nu tycker vi är det. Jag duller dig på kanalen. Inga hat, boys. Nej, inte boys. Så. Jag sa kod 7. En 7 bara. Ja, men jag trodde det var den först. Men, kod 7. Kan jag få duljan? Kan jag få lagga lite error. Mer? Ja, men IG då betyder att du inte kommer med. Om det står error för någon av er, eller att det står Lotte Lama i New York Lucky Four eller någon sån här grej, så kommer inte ni med. Får man köpa din video om man köper skinnet åt dig? Nej, man får länk i beskrivningen. Kod 7, små bokstäver var det. Eller länk i chatten, spam länk i chatten om man giftar. Error, oj, jättemånga kommer inte med för mig, alltså shit. Koden är kod 7. Vi är 99 pers, ja, då var det många som hade 99 pers. 100, alla kommer inte 100, kunna vara med och 100. 100 pers, kolla. Det är 100 pers redan innan vi. Okej, om ni kollar, vad jag sätter ut just nu. Om ni kollar snabbt vad jag sätter ut. Hallå. Om ni kollar kartan, Men alla stannar inne för att ni kommer kunna vara med nästa game. Ja. Så alla stannar inne om ni vill vara med nästa game. Så det går snabbt det här. Streamsnappen av oss kommer ni bli dödade. Streamsnappen av oss kommer ni bli dödade av oss. Tredje cirkeln. Du har inte ens fått dansa vid oss, vi var nej, döda. Ni får inte ni får inte dansa eller någonting, ni landa får inte vara vid oss just nu alltså. Landa inte vid oss för då blir ni dödade, landa inte vid oss. Stream snipa inte oss för då blir ni dödade. Ni får inte vara nära oss. 3, 2, 1, jag körde med några kompisar innan. Var inte nära oss. Motel, hallå, motel, nej, ja bra. Va? Jag körde med några kompisar innan och sa bara typ att nej, hallå, inte där, inte där. Kom inte nära oss för då blir ni dödade. QX, inte där, hallå, hallå, motel. Motell, hallå! Hallå! Motell! Men vi ska ha på motell! Jag pådrar motell och två. Nej, jag sa ju motell! Va? Fyra gubbar i motell. Hallå! Ja, det kommer två dit. Landa inte mot det, boys. Loma. Alltså, vilka landar vid oss? Ja, men vilka landar vid oss? Får man döda varandra direkt? Nej, man får inte döda varandra direkt, men om de landar vid oss. Då varför jag är så rädd? Då kan ju bara landa någonstans. Man får inte döda varann boys. Aj, jag kommer döda dem som är här alltså. Döda inte varann. Men vi kommer döda dem som landar nära oss, men ni får inte döda dem som landar nära er. Han dödar mig direkt. Vart låg laman Jonsson? Det är någon den här kan. Nej, den är mot hellet, den är typ. Det är en lack, vänta här. Ej. Första som inte var tre stycken så du sprayskit gånger. Ja, det är synd. Nu står bara King of the Blade Power alltså. Ja, men jävligt roligt. Jävligt roligt, ha. Jonas, jag är så fuck you, Jonas boy!
Ja, vi lämnar, vi lämnar. Lämna. Stream sniping reporter. Jag kan inte. Vi lämnar. Alltså, åh, alltså, ni är så tråkiga många av er. Seriöst, jag fattar jag inte. Jag har inte fått vapen. Varför går jag ska kolla om de dödar mig är också. Är de döva? Seriöst, alltså ni fucking dumma i huvudet. Här är de. Alltså, kolla. Jag är så alltså, lämnar riktigt. Jag lämnar det. Ja, jag lämnar med. Vi startar, vi startar typ direkt, vi startar direkt bara nästan. Det var min med. Samma kod, tryck med direkt bara. Samma kod, tryck med, jag skiter i om vissa kommer med eller inte. Jag lämnar bara, jag bryr mig. Vi måste landa något större så alla får vapen, jag sprang inte med pickaxe. Ja, men det kul fanns, det att fanns jag blev diskobombad. Det fanns okej, vapen där, men det är bara att, ja, jag vet. Jag är på konfort, alltså, så jävla tråkigt. Stream. Lol, shout, det kommer bli Deller 2.0. Ja, oh, men det är fan lite konstigt det där. Man blir ju arg, liksom. Kod 7 är koden. Kod 7 är koden. Deller är bra. Nej, det är han inte. Så. Men det är liva. Det är så bra. Han är boys, vi kommer liva. Det är inte vårt fel att, att det blir så här, men... nu, om du kallar snubb så blir du bannad i chatten. Det är en familjevän i stream också. Man kastar, du måste ha en support och create kod. Är du, Elliot? Starta bara direkt så kör vi. Samma kod. Vi kör om kod, kod 7. Alltså jag kommer nästan trycka start match direkt. Alltså jag, det får vara med 50 personer i så fall. Nej men alltså. Oh my god. Nej. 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 Oh my god! Han gifter, jag är Strix. Oh kan jag få en söta som en kille? Åh, Strix, du är sjuk i huvudet! Strix, du är fan sjuk i huvudet! Kolla! Strix, du är sjuk i huvudet! Han får en gång och får han det. Jag köter hela din stream och får inte. Strix, du är sjuk i huvudet! Vad där fick du? Alla går in och subbar på Strix! Strix, tack så sjukt mycket för din... Nej! Oh my god! Strix, oh my fucking god! Jag vill också ha fotbollsskin. Okej, pusha Strix till 1000 subs. Vänta, jag ska bara sätta på det där. Oh my god, Strix, du är så sjuk! Och du blir dull. Alltså ni i QX-chatta så alltså, många. Vad ska man ha för vad ska man ha för så tryck med alltså skitsamma. Kör helt svart. Jag kommer fan börja gråta snabbt alltså jag vill också. Jag har inte den första gången den kommer ut. Oh my god, alltså Strix, du är helt sjuk. Ta vi kan svart Australia, ta Australia. Ska jag köpa eller inte? Tror jag det. Tror jag. Jag råd med alltså. Det, jag vill inte ha, jag vill inte ha Poise Playmaker för den är alla. Jag vill ha ett alltså du är sjuk i huvudet. Alltså du är helt sjuk i huvudet. Anka, oj, oj, det vet jag. Och jäklar vad ni sa med Anka. Strix, din sjuka jävel. Kom igen, han är jättenära. Alla går in och subbar på Strix. Tack Sara för Raiden. Visst att det är Sara. Tack Sara för Raiden. Strix, tack så jättemycket för din donation. Jag kommer ha inte fått Strix, jag kommer lägga in dig i chatten. Okej, bara det är för att du inte... Alla är in och subbar på Strix. Hans kanal ligger länkad. Alltså tack så jättemycket Strix, alltså, du är så king alltså. Tack så jättemycket Strix för din donation. Oh my god. Det kommer, detta var lite ölig va? Vänta, hur mycket pengar kostar det här? Ja, 1000 V-bucks. Alltså ingen typ kan döda nu, jag spelar alltså, spelar tack så vem Mr. Carl? Nu, om ingen dödar så blir det jättebra scrim så i slutet. Men det är bara 30 pers. Ja men om ingen dödar så blir det bra scrim. Okej. Landa inte vid oss, ni vet om. Landa inte vid oss egentligen. Oh my god. Vi kör det skit. Hur mycket donerar Strix ungefär 100 kronor? Sara, jag ska det för jag såg att spammen satt. Via, alltså vi har donerat skin. Okej, hallå. Alltså Strix är ju helt sjuk i huvudet. Alltså Strix är ju sjuk. Alltså Strix är ju helt sjuk. Ja, det är typ 129 kronor i donation alltså. Tack så jättemycket för din donation. Folk landar plötsligt, alltså har de inget liv. Okej, boys, landa inte vid oss, då kommer ni bli eller då kommer ni att bli dödade. Alltså King 4 och Illuminati, alltså vad fan gör ni så på riktigt, vad undrar? Alltså Strix, din sjuka jävla. Ska vi bara för att vi får döda från starten när det var i 30 där? Gud, det där är ditt första skin, va? Nej, jag har något. Det här kan nog bli en av... Det är mitt andra köpta skin. Alltså, oh my god, vad snyggt alltså. Det här ska jag ha. Jag ska vi köra för evigt. Hallå, ska vi köra att man får börja döda direkt istället? Alltså jag pallar inte med skrivet. Kolla, det är 26 kvar. Man får döda direkt nu. Vi kör det. Döda direkt, varsågoda. Ja, man får döda direkt så går snabbt matchen snabb så att andra kan joina. Sen kör vi en lobby med 100 sen med föräldrar. Ja. Ni får göra party privat. Gör det bara privat. Alltså varför joinar ni ens? Jag fattar inte.
Vad är koden? Nej, ja, alltså det är ny kod hela tiden. Men alltså nej, vad sjukt att han donerade. Det där är typ 25 kronor. Vi alla kan köra, alltså shit. Alltså Strix, din sjuka jävel alltså. Oj, det där var jättebra. Det där är typ en donation på 129 kronor. Om någon är! Ni kan få chatta på min snap. Ja, ni kan få chatta på min snap. Okej, Noah, nu räcker det. Nu har vi länkat på någon mycket alltså. Jag fan... King är det streaks alltså. Nu har vi länkat på någon. Oj, bakifrån också. Ja. Hur är det här kommer? Nej, vi livar, så livar. Om alla dör så... Om jag dör så livar vi. Let's go. Om jag dör så livar vi på direkten. Ja, men vi livar ändå. För det är ändå bara 30 pers. Eller 20 pers. Jag vet inte, alltså jag vill typ köra vanlig squad egentligen nu va? Jag... Åh, oh, fan. Jag hörde han inte. Nej, jag hörde inte heller alltså. Byta kod. Åh, shit! Twitch mig! Haha, get kill, kid. Face cloak. Oh! Oh my god, det är face cloaky! Nej, vad sjukt. Oh my gosh! Är det riktigt? Jag tycker att Facebook inne på stream. Ja, sjukt. Okej, stanna kvar alla som vill vara med på nästa, vad heter det, eller nästa match. Alla kommer kunna vara med. Det var den nice om alla kunde stanna, så kommer ni kunna vara med på nästa. Jag subbade på Streaks. Ja, kinga där ni. Alltså, Streaks, din sjuka... Lovar alltså, donatar ni med... Donaten är mig i det skinnet, alltså jag kommer vara i slav för ett år. Fan, mitt favoritskin alltså. Oj, vet du hur mycket substrukes fick? Ska jag säga så? Mitt favoritskin också. Ska man ha backlink på det här då? Han fick 59 subs. Jävlar. 900. Hur många subs ligger han på? Han 944. Och hur många kommer vara aktiva då? Jädrar. Jag vet inte. Man, han varför sitter jag på mig i hans skåd? Vi är tyvärr full just nu. Hur fan kan han växa så fort alltså? Sådär. Fan, är Strix jävlar. Jag fattar inte hur han kan växa så fort. Strix? Men det känns... Alltså det där är på riktigt en donation på 120 kronor. Andreas har ju ändå fotbollskin. Jag har fan inte nått jävla fotboll. Glöm inte subba om ni är nya så du ska passa det riktigt, riktigt mycket. Men det är i alla fall någon. Du kan joina på sanden. Det finns mer rift som du vill lämna. Vi riftar bara till dig. Eller vi livar, boys. Ja, vi lämnar. Vi lämnar, ja. Ska vi raida någon efter matchen? Det är bara 76 inne. Vi vill hellre ha typ 100 och så raida. Men jag har 200. Ska vi raida? Seriöst. Ska vi raida tillsammans? Ja, vi så här... Nej. Okej, så. Tack så Ben Elliot, riktigt legendar du. Ska vi raida någon, boys? Vill ni dra en raid innan vi startar matchen? Och alla ska vara med på den här matchen nu. Vill ni dra en raid, boys? Ska vi dra en raid på Vilgot? Eller Joss Dank? Joss Dank. Ni kör bara från YouTube, hon upptäckare Sara YouTube. Nej, Joss Dank. Jag raidade hon igår. Okej. Okay. Alla ni som är från min stream, ni spammar shouty. Alla som är från QX, spammar QX. Alla mig från min stream, spammar shouty. Kolla om den här länken fungerar. Han heter Joss Dank. Spamma QX eller spamma kokosboll eller spamma bullar. Ni som är från min kanal spammar shouty. Spamma party. Funkar länken, boys? Spamma party, boys. In. Spamma party i Joss Dank party. Nej, i Joss Dank. I Joss Danks stream. Inte här. Han heter Joss Dank. Spamma party. Shouty party quicks. Hallå. Typ 60 tittare. Ja. Tack så jättemycket i alla fall. Vilken kung.
Antingen Charlie eller Quicks. Ja, det var båda. Båda. Okej, boys. Gå tillbaka. Tillbaka. Jumbo-mil. Tillbaka. Okej, boys. Ska vi starta? Jag har ändå 160 tittare fortfarande. Ja, eller alla får vara redo nu då. Okej, alla måste vara redo nu. Det kommer vara jättemånga som kommer kunna vara med. Alla har samma poäng. Men hallå, Shouty, vi måste ha någon kod. Shouty, vad är koden? Vänta. Vad är koden? Vi kommer dra den strax. Vill ha samma, eller? Idiot, Chasso, du kommer bli bannad. Ja, det var en riktig nice raid. Ska vi se. Play Rainbow Six for free. It's fun. Hallå, när han ska vi köra vanlig skvad sen? Bara undrar. Ja, mods måste banna. Hallå, ska vi köra? Ja, för jag pallar inte köra så här. Men okej, vad är koden? Vi kör typ ett game till eller så. Jag vet, för jag pallar inte köra så jättemycket mer. Koden är... Kod 9, eller kod 7, vi kan bara köra samma. Nej, vänta. Jag ska nummer 15. Nej, 99. Det är fett tryhard. Ja, 69. TI5 små bokstäver. TI5. I som är 11. Okej, TI5. TI. Här. Alla, ni får trycka ready. Ni måste trycka ready. Så det är inte TI utan boys, I. Alla I går in som är koden är TI5. Koden här är TI5. Okej, klicka ready. Eller när du väljer. Tack för subben. BBC jag är riktigt lägen nu. Det är bara att checka för update står det. TI5 boys. Jag kör utan backlink för det är snyggt. Where we can connect to the back. Okej, det är okej, vi tar en annan kod. Lite längre denna gången. Okej, en annan kod boys, en annan kod. Banna Ivar Hugo. Nu ska vi alla in. Ej, ni borde skaffa merch. Deras 5. DERAS 5. Tänk typ Shouty merch eller QX merch. Ja. Okej, vad var koden? Deras 5. Deras 5. Leo, ingen svärord. Kör Platinum Star, välkommen till streamen. Deras 5 hey, är vetekoden. Hej, ni hörde, så alltså. Välkommen till streamen. Deras 5, alla skriver in deras 5. Deras 5. Med små bokstäver. Det måste vara små bokstäver, boys. Deras 5. Så, ej 100 första streamen, välkommen till streamen. Jag går in och spammar lite. Jag har 3 tittare sammanlagt. Vi har 4, sammanlagt, jaha. Välkommen allihopa, läs. Jag kommer ska äta, OK, då fattar jag. Det var en, du får käka något nice, Kings. Okej, hallå, vänta. Okej, Andreas. Nu kör vi. Ja. Celine, läs vad Celine skrev. Lite längre upp. Du har ju inte addat henne, det är ju lite där. Lite längre upp i min chatt. Vad har hon addat mig då? Ja, hon har skickat, för jag addade henne. Vad heter typ hon då? Beast 1559. Nej, men ja, alltså, jag har inte fått någon. Okej, men klicka ready boys. Okej, nu kör vi. Har hon addat mig på PS4? Ja, antagligen. Nej, det tror jag inte, eller? Jo, det har hon antagligen. Okej, let's go! 15. Nu kör vi. Alla måste klicka ready också. Klicka ready. Ja. Klicka ready boys. Nu kör vi. Andreas, ingen spam i chatten. Vad är koden? Deras 5. Nu ja. Är det dock lite för sent. Men om ni som inte kommer med, stanna kvar för att nästa game kommer vi. Man får inte döda direkt alltså. Om vi kommer köra då. Har du season 2 skins? Ja, jag tror jag har det. Jag vet inte. Ja, men jag har season 3 i så fall. Tjena, take pro.
Oj, yes, nice, fuck. Var kom han in? Error, ja då kom ni inte med. Men vissa kommer med, eller många kommer jag med. Jag hade den på PS4 då. Ja, jag hade Beast. Men vart ska man in koden? Det kan vi ta nästa match, så fall. Nej, så att nu är det min lillebrorsa var ju fan... V-Bucks över, jag ska fråga om man kan donera skinnet till mig. Oh, okej, boys, reglerna är att ni inte får landa vid mig, eller vi oss. Då kommer ni bli bannade för screensniping och aj, det är ja, ni får helt enkelt inte landa vid oss. För vi kommer döda er så fall. Mina bröder och systrar. Kingero, kärlek till dig. Kolla snabbt, kolla kartan snabbt. Jag mår fett bra själv då. Vart landar vi? Laser Links. Okej, okay, ja. Okej, okay, boys, ni får alltså, inte landa vid oss. Stringtypa, ni kommer, alltså, ni... Landa inte fan. Lazy, boys. Ingen landar lazy om ni är på väg dit vändkurs. Landa inte lazy, även fast ni är jättenära lazy. Annars kommer ni bli dödade. Fan vad mycket... Okej, okay, åk bort. Det är jättemycket streamsnipers. De dödade mot hotellet. Jävlar, kolla många som drar mot hotellet. Ja, men de trodde att vi skulle hoppa där. Jag drog flygplansplatsen. Oj, där kommer det några som kommer och åker mot oss. Oj, men vad konstigt. Oh, det här måste direkt mot motell. Och sen det? Vända han direkt mot hotell. Nej, han landade och tog på pampan i huvudet. Illuminati. Hans mamma... Åh, nej, Illuminati igen. Det är Illuminati igen. Så är det? Jag ska ändra på stream. Snipe. Hans föräldrar gillar inte honom. Jag råkar Jack King någonting. Tack så mycket, Brang Gaming, riktig legendru. Vänta, Johan, vänta. Och det är streamsnipe. Ja, typ alla är streamsnipe. Jag anmäler han nu. Jag skriver streamsnipe plus han är hatad av hans föräldrar. Hatar hans föräldrar. Ja, han kan inte må bra hemma om han nej, jag kan inte, jag tror inte heller nästan det faktiskt. Varför skjuter han på mig? För att de är streams där. Knocka till, knocka till. Herregud, han tror att man får döda direkt. Han är säkert 10 år och inte fattar svenska. Det är sant alltså, det är sant. Men snälla, vad jag hatar det här spelet. Nej, du hatar inte spelet, Jusson, du hatar dem. Nej, han är 1 HP. Ja, alltså, faktiskt. Du blir reportad för streamsniping, du. Det blir reportat för stream sniping. För mig och för att nu är Jusson är det goda att köra och nu är det ännu kan man det fortfarande. Men inte, du kan inte vara med oss. Nej. På ett villkor kanske. Om du donerar mig fotbollsskrivet. Det är så kul med streamsniper. Jag vet, tack så mycket. Tjena Blade Power. Men om jag hjälper dig. Tjena Malve. Jag sitter i många sådana. De första gamen gick ändå bra. Jävligt vad blir jag för det. Man behöver vara vän i 2 dagar. Aha, Celine. Men då är vi vänner i 2 dagar. Vad är det? Ja, visst. Hej! Jag är 1, 2, 3, kring alltså. Alla block, alla reporta allihopa. Det är din kompis. Det är Swissace. Man kan inte bli bannad. Jo, det kan man. Nej, Raider. Vi har redan blockat. Eller vi har redan bannat 4 pers. Från att kunna köra. Jo, det går. Nej, jag kommer inte alla dödar oss, jag vet. Det är streamsnipers. Har du kvarat mål? Glöm inte sub om ni nya sådär uppskattas riktigt mycket som är kings. Det går att fixa först. Kommer kolla på dem, varför skjuter de på oss? Jag tror bara, det är han som mål riker alltså, tyvärr. Man får fan lyssna alltså. Thanks for helping to improve Fortnite. Alltså, jag kan inte göra någonting! Jag kan inte trycka på någon knapp! Jag kan inte lämna! Starta om. Men jag kan inte stänga av streamen! Alltså Fortnite! Fortnite! Tack subben, en random snubbe, riktig legendru. Vad är koden vi kan dra den för? Dryga som lättare, nej men vi blir streamfighter. Vi blir streamfighter Viper X av dig antagligen, det är du som skriver sånt. Ja, fast Bimbo, du får, alltså, du får ju lyssna på streamen, alltså seriöst. Du kan inte skriva sorry, alltså. Vi skulle inte ens döda varandra, ni bara landar vid oss. Ta bort hans mod bara. Fan, han var en del av dem som sköt. Säg, ja, Isak, du blir bannad för att du skriver svärord. Bra där, där är Sandy Henry. Ja, jag vet inte nog att de tycker det är kul, de vill ha tittare. Alltså. Jag blir så jävla arg, seriöst.
Kodbanne, vi ska nu dra upp koden strax. Upp till mod igen, eller? Jag kommer måste logga in här först då. Fråga inte om när vi ska dra koden, för att då kommer vi... Ja, jag vill ta längre. Vi flyttar det och så får du logga in med blablabla och sen kommer jag till mig när du har loggat in. Så som du gjorde förra gången. Och om du giftar mig i fotbollsskinnet så kan du vara med i partiet, men då får Gurra dem muta dig antagligen. Om det är okej. Okay. Är det okej okay om min lillebror ska vara med i partiet bara? Vi drar på den strax, tjena Errol. Ja, det. Tjena. Ja, bara för att... För men Gurra, är du inne i gamet? Vad händer? Fan vad legend Joel är alltså. Ja, men Joel rörde jag med Sasan. Sköt. Ni, alltså hör ni inte? Ni kan inte döda, ni kan inte skjuta, vad, alltså fattar ni inte? Joel, kom då. Joel, ge mig. Hallå. Så Gustav, man kan ge en så här trogen rank i DC och då kan bara de som har den ranken se vissa eller ja, speciella kanaler. Tjena, vi kommer dra koden strax, ta det lugnt. Tjena Ishak, King är du snöjd? Ja, det är sant, rank. Ja, jag kan inte trycka bort nå. Är det så Tio, du får se på det alltså. Din stream kommer stängas av allting. Ser du eller ser du? Kolla min stream, du ser vad det står eller? Jag ser. Kod, vi kommer dra koden strax. Chilla bara. Gustav kommer till att starta om spelet och streamen kommer att avslutas. Men det är typ bara dra det en alltså, det hjälper inte jag sur, alltså nu är, precis, nu är jag arg, alltså jag är så arg. Men ska vi gå in i typ vanlig eller på Playground eller Creative eller någonting så du får lugna ner oss då? Och sen kör igen eller vad vill du göra? Svets, vänta lite, svets i fan kan ju så. För mig är det lite lugnt. New moderator in the chat. Jag tänkte, jag men jag tyckte redan att jag har ett jättemål. Gustav startar bara om. Youtube, jag kommer, vi kommer dra koden sen. Alltså det är, de personer ser när jag skriver in koden, det är så tråkigt. Ta det lugnt, vi kommer dra koden sen. Men jag skriver in den innan. Ja, fast Noel, du kan ändå inte bara döda Jonsson. När du startar Noel. Streamen. Det, du kan, det funkar inte bara där Jonsson, då får du döda så det är sjukt konstigt. Men dra koden innan du startar. Ja. Vi spelar, alltså vi får bli också streamade på det. Om ni späckar också. Vad behöver man för att bli mod? Vi tar uttrycket mod. Alla vänta, Svets, kan du skriva i chatten? Jag vill kolla dig. Bush, Isak, du måste kunna lära dig snabbt. Ooh, distracts. Eller så kör alltså, vi bara vanliga. Alla får döda direkt. Ja. Alla får döda direkt. Bara det, liksom. Va, oj, men va? Vem gav jag mod? Jag vet inte. Jag tror jag gav någon mod. Tjena Elnil. Aklas mitt öga, tjena Jakob. Vänta, skriv något i chatten nu Svets. Jag vill att det ska komma upp en gift på min skärm nu. Jag vill också det. Och där det men hallå boys, vi startar. Eller jag vill gärna också att det ska komma upp en nice gift framför skärmen på mig. Alltså, jag vill att det ska stå finish för att jag blir... Ja, jag alltså, jag hade fan skrikit i några hundra år. Vänta, Gurra, vad händer med din stream? Jag vill inte ha Playmaker för att den... Boys, vi kommer starta alldeles strax för att chilla bara. Kan du inte göra någonting? Kan du inte klicka på PC? Kan jag vara med? Ja, alla kan vara med egentligen. Chilla med Tampa. Du kan inte göra någonting. Jag ska chilla, men det är bara att jag blir lite arg. På grund av att... Gurra, du är ensam från 1700. Många säger så här liksom... Ey, vad nice. Ska bara self-mata lite, vänta. Men nej, Gurra, du måste fixa det. Ska jag dölja dem som hatar? Alltså, du kan bara blocka dem. Eller blockera dem i 300 sek. Det kommer inte hjälpa om vi bara sitter sådär. Kan man ju omställa lösen, du? Testa att trycka på options eller någonting. Jag kan inte trycka på något. Men klicka på ditt PS4, eller? Jag vet inte. Nej, vi... Okej, ja. Va, jag kan inte sliva. Nej, men måste selekta game. Jag vill inte lämna alla mina följare, så jag... Ska man vänta tills matchen är klar, alltså? För att då försvinner ju det sen, när man kan in i laget. Är du Max Gaming? Ta se jättemycket för din sub. Varför vill du ha QS? Jag kommer nog få vänta. Ja, Gustav ska vänta på gamet, men vi ska köra något annat så länge. Ja, ni kan köra något så länge.
typ Winning Creative eller någonting igen. Nej, men du, jag är inte vanilla. Känner Max Gaming kung är du välkommen till 20. Men hallå boys, hur gör vi nu då? Men jag, ska vi gå in i en creative så länge? Tack så sjukt mycket verkligen. Ja, eller joina mig, Jag sätter på upp en av dem, 3, 2, 1, joina. Du får svara på min vänsterfrågan och sätta honom. Tjena Vincent boys, vi måste invänta Gustav så kommer vi dra casting games. Jag kan inte vara där igen, för vi bor där i min lobby. Hallå QX, adda Jun så får han inte vara där. Okej, okay, invita mig. Jag var helt där, där. Johan, spela upp det här, skriva ordet. Så. Började du i season 1? Ja, jag började köra då. Sen har jag kört, eller ja. Vi kommer dra ett game strax, vi måste invänta Gustav först. Okej, kör, fixa creative, fixa. Ja, men det är nya ungdomar. Kör du hos I. Känner Max Andersson. Nej, nu händer detta igen. Boys, vi kommer dra en creative alldeles strax, alltså jättestrax. Ja, jag vill jag ta bort den där koden som vi körde med förut. Men du måste verkligen trycka accept flera gånger typ. Ja. Men jag klickar den då. Men åh, fett. Alltså det är svintråkigt. Alltså Fortnite, vad fan har de gjort med Fortnite? Känner mig sånt, känner git. Jag kan inte få bort koden, vad är det här för skitspel? Ja, jag drar in sol alltså. Så att om det är PS4, ja Felix alltså, jag vill inte för då kommer streamen sådana saker. Selecta game mode, man kan inte få bort koden när man vill. Är det någon som är inne i gamet och kan säga hur många det är kvar? Så glöm inte sub om ni har kod, jag kan inte köra en kod nu, vi behöver folk till det. Alltså jag har inte koden, det är inte jag som kan fixa. Det är Shouty som kan fixa den. Nej, koden försvinner inte. Jag kommer inte kunna spela matcher. Jag suddar allt, sen accept. Nu försvann den. Yes, nu försvann den. Fan vad gött. Det är vad man har lillebrorsor till. Bara vad köpte han i skinnet åt dig, eller va? Ja, han kommer. Nej! Jo. Fy vad sjuk han är. Nej. Köp till mig istället. Ja, du fan redan. Vi kommer starta. Mercury, du kommer bli bannad för du spamfrågar dig om kod. Vad fan, alltså, vad fan håller du på med? Är du helt konstigt? HallQX, ska vi köra Discord med trogna spelare? Har du supportat Creative? Nej, det har inte. Va? Ska vi köra Discord med trogna spelare? För jag och Andreas har en Discord. Ja, vi borde typ göra så. Mm, men då gör jag det nu istället. Så, alla som är med i Discorden, joina Fun Games, röstchatten. Har subbat, King är YouTube. Jag med den Discorden. Nils, du är stupid. Vi behöver mer trogna spelare dock. Ja, jag kanske kommer ta bort det. Han håller på sin iPad. Jag vet inte, eftersom att Noel tog och såhär synstämpade, så kanske jag tar bort dem. Folk fan, från QXG får joina Discord och sen... Ja men då har du inte rankarna faktiskt. Jo men jag fixar... Det är inte jag som har koden, det är Shouty som har koden. Jag behöver ändå inte ens vara med på den. Vi får se om det blir custom sen. Nej, vi kan bara vara med på artigt. Ja, det är bara jag som kan behöva vara med egentligen. Alltså det här är lätt mitt favoritskin alltså. Så... Den här tjejen. Jag ska fan skaffa den. Ni som vill joina Discorden. Vad menar du? Ni som vill joina Discorden från QX. Noah, alltså jag shoutar till folk. Alltså jag shoutar inte folk sådär alltså. Så Noah, fråga inte om det. Jävlar, Noah spammar inte. Hur ska vi veta vem som är trogna? Ja, det är ju verka. Är det så YouTube XD Flexis? Jag har ingen Fortnite. Sol ut nu. Oj vad det ser högt att kolla nu. Pappa på HSG. Men jag kom ju skitlåt. Vad är det här? Alltså det går ju inte när han bugbombar mig. Hur gör man det så här? Boys, vi kommer starta senare så fan. Ja, Noel, men du streamsnipar ju nu då också. Gör det.
Ja. Du vet, man fixar så här typ bugdansen. Ja. Måste man vänta ett tag för att typ kunna få den? Nej. Vi får den direkt då. Ja, bra, för då kan han inte gifta direkt. Så behöver han inte. Joina fun games allihopa. Vi ska vara många med alltså. Vi är ganska många med nu. Alltså fan vad sjuk han är. Jävla maskin. Vem är maskin? Min lillebror. Alltså. Ja, så är det. Alla tar ju när fun games. Oj, vi är jättemånga här. Let's go. Om ni som är med i fun games, ni hör mig va? Ni hör mig? Hör ni mig? Ja, bra. Alltså han hackar så. Ni kommer få, om ni lyssnar sen på oss, kommer ni få en rank, bara så ni vet det. Om ni är med och lyssnar alltid. Cristiano Ronaldo, vi kör inte custom games nu. Varför säger du att han ska fixa en dator om du inte själv har det? Jag har det här. Det är grejen, jag kan ha chatten på en dator. Fem kills. Spelar du på PS4? Ja, det gör jag. Fem kills och glitchar ner om hela min vägg. Och så får han mig one shot. Det är första kill. Oh my god. Not Alex. Du blir bannad alltså. Det är ju riktigt kul. Om ni hatar så blir ni bannade alltså. Från och med nu så kommer jag banna alla alltså. Vad ni än skriver alltså så här hat. Varför streamar du inte på dator? Varför skulle jag ge det för? Jag vet inte, den var det får ju se sen. Alltså på riktigt, varför? Vad stör vi för fan? Nu är det lite många kvar dock. Jävlar, vad fan var det där? Jag vet inte, det är typ surrad som det. King är du mister? King är du August? Jo, där är du fortfarande inne i den där... Vi kör till gyrarna. Det är fortfarande inne i matchen. Det är lite bra. Ja, jag får få in i matchen, men det är väl typ fem kvar antagligen. Men grejen är att du typ... För att, men kommer vi, för att du kommer typ... Om du inte kör custom efter detta så kommer du typ ändå typ förlora din hittare. För jag har gått från 300 till 100 nu. Hallå, Kenny L, din mod som har varit mod länge. Jag har flyttat an till trogna spelare. Om han ja, jag vet Lampi, men det är alltså jag vänner alltså. Ja. Vänta, sitter ni i fun games alla? Ja, ja. King Dagus. Det är ju många det är jag faktiskt. Jag flyttar igen nu. Vad 17 är fun games? Det är så här en lustchat. Det sitter ungefär typ 30 första här med nu. Jag kan räkna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25. Vi kommer ha 29 med i matchen. Så 29 med som är i alla fall trogna spelare. Men de är inte folk från... Let's go, let's go. Vad ska vi köra? Solus istället? Solus. Ja, det gör vi. Det gör vi. Nu måste du säga koden. Är det fortfarande custom games? Nej, inte just nu. Jag kommer skriva koden i DC alltså. Jag kommer skriva koden i DC. Ska jag lägga DC? Jag kommer luta mig mitt och säga koden i DC. QX-chat. Ja. Kan jag göra det? Men gudda, jag är inte inne i DC. Nej, då får du ju joina nu alltså. Men jag kan inte. They call me the icing rabbit. But you're looking your carrots. Glöm inte sub om ni är nyans andra uppskattar sig riktigt mycket. Jag bor i Katrineholm, nej jag bor i Västerås. They call me the icing rabbit, better are yeah, you alltså looking your carrots. Vart? Alltså i random chat. Men hallå boys, vi borde typ starta custom efter detta. Där kan ju alla kolla. Eller ska vi köra? Nej, vi ska ju starta custom efter denna. Hallå, finns det någon? Man kan ju se den. För att gudra, du vet att jag mässade. Vi får göra en kanal för spelare som vi bara alltså, väljer vilka som ska vara med i. Ja, Lax, kan du ta med alla som är trogna ranken? Kan du ta med dem i den? Hatspetten, kan du göra en chatt på sådana som jag så här, har den ranken och typ ta med dem i den?
Jag gör en sån textkanal nu. Gör du en sån eller va? Det är det här, jag look in your carrots. Jag har en sån kastningkod för trogna. Har han gjort en sån va? Jag har gjort en sån. Ja, där ja. They call me the icy rabbit. Men vilka är det som kan se där? Okej. Här har gjort en också custom code. Ni som är inne i DC just nu, om ni har trogna ranken, så finns det en röstchatt som heter Fun Games trogna spelare. Ta och joina Fun Games trogna spelare, ni som har den ranken. Ni som inte har kommer att ta och få den ranken. Better hide, you're looking your carrot. Vi kommer starta custom alldeles strax boys, så stanna kvar. Bra. Jag vill ha Fun Games trogna spelare. Ja. Vi får ju tänka på det där jag skrev liksom. Ja. Hur är du ut ranken på? Ska Noel Kristiansson få vara på den? Ja, det är bara folk på data som kan ge ranker då. Axbetten, gör de som skriver i chatten. Oh my god, outplayed! Oh my god, checka streamen. Oh my god. Han vann, let's go alltså. Oh my god, jag är svinbra på det här spelet alltså. Oh my god. Oh my god. Det skinnet är helt OP. Det är OP. Vem är Kevin Gamer? Har du gjort den ranken? Nej. Jag lägger in lite folk i den gruppen så jag anser det trogna. Karlborg eller trogen? Ja, bra. Oh my god. Why me, Josh? Vilken grupp lägger du? Why me, Josh? Hallå, vilken grupp? Andreas, vilken grupp? Better hide your looking your carrots. They call me the icy rabbit. Better hide your... Okej, boys, vi kommer starta custom games nu. Stanna kvar så får ni ha det riktigt, riktigt nice. Nu kör vi custom game. Let's go, alltså. Okay, fan, nice. Invita mig, pappi. Ja, vänta. Alltså, Gustav! Du är så king, alltså, Gustav. Vänta. They call me the shouting rabbit. Va? Okej, vänta, alltså, vad fan är det här? Han gissar mig sådär, så jag blev giftad. Better hide your looking your carrots. Vad blir du giftad? Vem fan är det här? Alltså, vad blir du giftad? Liam, alltså kung. Du, alltså vad fan Liam? Alltså jävla legender du. Vad blir du giftad? Vad heter han? Ridhen99. Vad få, alltså. Vänta lite, jag kommer snart. Vänta, vad heter han? Alltså vad fan är det ens dock? Vad är det? Vänta, jag måste kolla item shop för det är, jag ska försöka kolla item. Men någon får invita mig för jag vill vara med. Det kan vara Sprinkles, det kan vara Lucky Pickaxen. Det kan vara Lucky Pickaxen eller så är det vad kanske typ vi kör custom games eller så här, go elite clan. Så ja, vi kör custom games boys. Vad fickas? Så glöm verkligen lite sub och like stream så hade jag blivit fett glad. Men dude, du skärpte invite yes! mig. Han gav mig Sprinkles fucking legend, det är du! Ej, den är så jävla nice. Jag hade tänkt att köpa den alltså. Vad clean! Vilken? Den här Sprinkles glider, eller så här. Du vet, färgen. Typ. Ja. Nej, alltså den här Sprinkles. Alltså, så, du vet, 300 V-Bucks. Jaha, Sprinkles. Fucking legendian. Ja, men du invita mig så kan vi bajsa. Ja, nice. För jag vill gärna gå på toa med dig. Oj, va? Konstigt. Jo, jag gjorde det faktiskt. Vi snackade ganska mycket. Ja, kul. Okej, men nu tycker jag att du ska invita mig. För nu börjar jag bli lite lack på den här. Lite lack. Alltså, jag vill köra squad. Så... Jag blev giftad. Jag blev giftad av Sprinkles. Men nu tycker jag att du ska invita mig. För du måste invita mig. Ja, min broder alltså. Tack så mycket. Alltså Liam, du är så jävla legend. Alltså Liam. Vänta. Vi ska dra koden strax. Ja, fast jag vet inte, jag ska dra den i DC. Glöm inte sub om ni vill vara med på custom games. Du är en noob, är det så Fortnite, Sebbe? Du är en blockerad användaren tillfälligt. Ooh, sitt ner.
När ska vi köra? Vänta, importade du mig? Är det den här custom kod för trogna? Är det där? Ja. Hallå. Här, ta jag och joinar dig publik. Joinar dig publik. Oh, jävla, på att tappa min kontroll. Vi kör skor. Nej, vi ska köra. Vi får väl köra lite så här. Ja, ge Lian ranken. Alla ska, jättemånga ska ranken. Men vart har, vad är G? Är G efter K? Men jag spolat förbi G. Liksom... Alltså, åh, jag fan orkar inte alltså. Det här är svintråkigt alltså. I custom. Ja, det ska vi. Vi kommer köra custom i Discord. Ja, men du måste ha Discord, du måste skriva in kod, bla bla bla. Alltså, ni vet ju att ni inte får vara med. Varför joinar ni då? Snälla. Vadå, the party is full? Alltså, Joel, jag kan ju inte musa koden ja, till dig sen då. Ja, det blir dratt ner så långt sen, bara the party is full. Ja, men Joel. Jag tar bort den, så. Joina. Så. Jakob, alltså, ja, snälla. Ska jag... Alltså... Men alltså, sätt på privat, sen säger du till när du klickar ready. På tre. Så vänta, kör, jojna. Yes. Ja. Så. Tack så jättemycket för Okej, nu kör vi custom. Eller ska vi? Vi kör custom. Ja. Hallå, vänta. Okej, vilken kod? Vad är koden? Är det custom? Ja, det är custom nu. Aspetten, ge dem mer rabbit. Kan du ge dem sista ranken? Är det här bara för de som är rankade och trogna eller är det för alla? Nej, det är för trogna spelare som är med i DC. Så nu kommer det inte vara med lika många, men det kommer ändå vara med många som lyssnar. Att vi dödar vid tredje cirkeln, ingen annan cirkel. Jag behöver inte se min kod, va? Nej, inte någon mer. Okej, kör. Vad är ens koden? Ska jag säga det till chatten? Nej, du säger inte den till chatten. Okej, I'm not telling the chat. Ni måste joina DC. Tjena, kan Helge. Kan han länka DC i QBX-chatt i så fall? Det är lugnt, Elias. Tredje cirkeln. Okej, fjärde cirkeln. Det blir bättre scream som man dödar i fjärde cirkeln. Allihopa som är inne i som hör mig just nu. Fjärde cirkeln, om ni hör. När får jag ranken? Ge Kenel ranken. Vad är koden? Det är Arthur ranken. Jag vet inte vad jag håller på med. Vänta lite. Ser du? Jag ska bara göra en jättesnabb grej. Serverinställningar. Roller. Ser du? Okay, nej, men jag kan inte hjälpa joina dig. Joina DC-servern om ni vill vara med på men, på custom. Du måste säga. Ska du ha det skickat koden? Ja, fast nej, sub om ni är. Jag håller på att fixa en jätteslag grej, vänta lite. Join on Discord server, boys. Oj, hej då. Ska du ha det skickat koden? Nej, vänta lite. They call me the icy rabbit, but I don't look at your carrots. Okej. Vänta, man har dem och de har Norge för tråkigt. Byggare Bob och Arky ska ha. Vänta, jag ska bara fixa en jättesnabb grej. Medlemmar. Vad är koden? Join the DC-servern för att... Ja. Byggare Bob, Arky ska ha. Arky fått. Arky och Byggare Bob. Varför ska de ens joina DC-servern? För att vi ska vara med i... Alla ska joina Fun Games, så här grejen. Ni som är i Fun Games... Ni kommer ungefär 5 sekunder på er att skriva in koden för alltså, och det kommer vara en liten kod så att, för ni måste vara snabba nu alltså. Ni måste vara snabba. Jag vet inte. Byggare Bob, joina den andra chatten. Desi Dark, Emanuels, it's stupid. Alltså, eller vi kör bara koden helt random eller ska vi? Nej. Jag kan inte hjälpa dig, ni måste kunna sånt själv. Jag kan inte hjälpa dem alltid. Ska vi bara säga koden rakt ut och sen inte, pröva det. Nej men alltså det är för krångligt. Nej, det här, nu har vi. Ja, det här. Vi
Men där du kommer skriva kommer alla kunna kolla, tror jag. Men vi skriver bara ut koden. Nej, jag säger koden här nu. Skriv koden här, skriv vaktbeten. Eller jag ska... Alla tjatar i resen, kan inte muta hela skiten. Så... Varför kan alla prata? Men det är för att skriva. Okej, Otto, då fattar jag. Okej, jag kommer skriva en kod nu jättesnabbt. Alla Pepsi måste vara beredda. Alla är beredda just nu. Så måste ni vara beredda. Det är squad. Det kommer vara squad. Så vi kommer dra den fjärde cirkeln för att det ska bli lite mer scream. Bra. Ja. Kommer köra någon 50 sen. Så min lillebror kör undan. Jag vet inte vad man gör nu. Ja, vänta. Men vi kör bara. Kolla, eller, custom kod för trogna. Okej, är ni redo? Skriv den bara. Där har du den. Jag skriver den, så skriver jag i min chatt. Så, vi startar när som helst. Vi kommer starta när som helst. Men E5 är koden. Vem startade? Jag startade inte. Någon som var inne i party startade. Jag startade inte. Aj, inte heller. Aj, vad rip. Jag startade faktiskt inte. Jävla. Fan vad rip. Ja, Gurra, vi får se hur vi ska göra alltså med det där. Ja, för... Jag lämnar det sin alla bara köta hela tiden. Ska vi köra en offentlig sen nu? Ja, vi kör en offentlig. 13. Det blir typ skönare. Jag sa ju det. Nej, ska vi liva? Liva, ja. Fan, är det här liva? Men vi kör offentlig. Det kommer inte gå att bara resa. Ingen fattig som har jobbat. Vet du på Snap? Jag ser inte ut min Snap så där. Men ni kan följa min Instagram som ligger länkad i beskrivningen. Ska vi köra fest med Ice and Rabbit? Då ska vi köra solos istället då? Koden, ja, vi får se. Vi kör solos för då blir det mer. För alla. Ja, vi kör solo den här. Så, ja. Det blir mycket roligare. Sätt på solo och koden är... Jag säger det snabbt den på solo. Sätt på... alla sätter den på solo och sen... Krona, sätt solo, kör solo så drar vi koden nu. Tjena Leo, nu drar vi koden boys. Okej, säg koden. Alltid små bokstäver. Är ni beredda nu då? Ja. RRT7 är koden. RRT7 10 9 8 7 6 5 alla skriver in RRT7 snabbt 2 1 0 startmatch. Take on me the icing rabbit. Better how you're looking no carrots. Jag tror inte det är 50 plus den i alla fall. RRT7, ja, men det kommer bli bättre sen efter denna matchen, jag svär på gud. Det kommer bli bättre efter den här. Då väljer jag hans fel, du får göra det privat sen. Så. Men du kommer i nästa. Kanske. Valla, jag svär på gud, det kommer bli bättre, ha? Huh? Valla, bred, det kommer bli bättre så mycket. Oh, vad du drar sån här. Ta du oss, nej, vi kör solos. Night, night, QX, accept. Känner du gamer? Ey, valla, du gamer, välkommen till streamen. Genom, jag kom in, ey, valla, bra jobbat, boys. Kör du nästan, nej vi kör solo boys. A60, det här kan vara bra. Valla, vi är 60 pers inne. Okej boys, valla, ingen döda varandra. Det kommer bli bra, ingen döda varandra. Jag hoppas det här är bra alltså. Det är många jag känner igen från DC, det är riktigt många från DC. Det här är bra, det här är bra. Och landa inte med oss. Landa inte vid oss boys, det är jätteviktigt för annars kommer vi inte kunna köra det ännu mer. Fjärde cirkeln, ni hörde DC. Det är jätteliten cirkeln. Fjärde cirkeln igen. Alltså, ni får... Alltså, döda inte någon, skada inte någon, tagga inte någon, ingenting. Fjärde cirkeln. Man får inte, om alla... Om, ingen skjuter på någon. Tjena till granna, kommer jag kommer snart. Annars lyckas. Andra, men jag har inte mutat dig. Jag har inte mutat dig. Tjena Kullman boy, tjena sweet DJ. DJ Carly. Och åk inte vid oss boys, åk inte vid tre oss. Tre pers hoppar Pleasant, det är nice. Let's go. Vart hoppar ni? Pleasant. Jag drar gick för det huset, jag gick för det. Jag drar först. Nice. Fan, gud, ingen kommer till mig.
Döda inte varandra, det är riktigt trepa med mig. Ja, ingen döda varandra. Okej, okay, det är 60 pers kvar. Det här är nej, oh. Landar någon där. Okej, okay, jag trodde det en dödare, men han var inte där i lobby så. Alltså ni är verkligen legender om ni lyssnar så här bra så alltså, seriöst. Om det är 60 pers kvar i fjärde cirkeln. Tänk 60 pers kvar i fjärde cirkeln. Det är tråkigt. Alltså det är jättetråkigt. Nej. Därför måste vi vi måste säga koden snabbare. Det kommer, alltså nästa gång gör vi det på Wins, alltså verkligen till sin. Det är sämst alltså. Ja men bannan sönder han alltså på riktigt. Men ingen annan fight. Han dödar alla, han dödar alla. Ja, men alltså dör inte varandra. Alla går för honom, alla på kukkifest och ger det går för honom. Döda inte varandra. Men döda inte varandra, utan går för honom. Alltså du är fucking legend alltså, tack så jättemycket för att du inte dödar alltså. Fucking legend är du, vänta. Jag ska bara göra det. För att du hann inte. Ja, de dansar. Hallå, ni får springa. Du kommer bli bannad mig. Du kommer bli bannad jättehårt. Du kommer aldrig mer kunna köra. Lita på mig, du kommer bli bannad. Hallå, var inte bredvid mig. Var inte bredvid mig. Jag vill inte att ni var bredvid mig. Fixa match, fixa match. Var inte bredvid mig. Vilka legender de är alltså. Vilka legender de är. Vem är det? Det är typ 6, det är typ 7 pers i plätsen som inte dödar mig alltså. Döda Star Twins. Döda Star Twins. Wow. Du håller för snabbare, du får kolla på en stream då. Vad är koden? Jag säger alltid en ny kod hela tiden så att inte alltså, alla ska kunna komma med. Du, alltså han är svintråkig. Fan vad dålig loot jag. Alltså varför åker de in och gasa? Det är jättetråkigt. Vart är en kruks? Tagga inte varandra, gör ingenting! Tagga inte varandra eller någonting! 56 pers kvar, alltså det här är underbart att se alltså. Annars skulle det varit verkligen alltså 20 pers kvar. Nej men alltså, en sniper, alltså kung är du! Kung är du! Dark Wings, du kan inte göra något, du är redan bannad. Alltså du är redan bannad, vad ska du göra? Ska du bara, åh snälla reporta inte mig. Åh nej, reporta inte mig, det var inte meningen, åh nej. Bra Theo, tack så mycket Sammy boys. Jag råkar döda dig. Åh jag råkar bara, oj det var inte meningen, förlåt. Jag trodde inte det var du. Nej, alltså det är lugnt. Jag behöver inte det här. Du får också farma. Nej. Alltså man ska ändå inte ta. Ja, den tar jag. Den där tar jag. Du. Jag får ju loot av personer. Nej men alltså. Vilka legender de är alltså. Vad hoppar du? Så plötsligt är det typ så 8 pers vin mig. De bara ger mig loot och sånt. Nej, det är ju legender. Ni får fixa egen loot boys. 56 pers kvar alltså. Tack så sjukt mycket. Let's go! Ey, det är snubbar som inte dödar mig. Fan vad legend han är. Ey, kolla! Vänta, kolla den här färgen jag har! Hallå, kolla min stream! Kolla min stream! Kolla hur snygg den här är, vänta! Oh my god! Kolla den ljusblå! Kolla vilken legend han är! Ha? Alltså, legender är ni! 56 kvar! Oh jävlar! Oh, det var nära! Det är hackers mig. Döda Star Twins, döda. Skola i mål. Det är en default, han är i plessen. Default åkte framför mig, förlåt, sorry. Han är i plessen. Nej, vem? Star Twins, han är vid blåhuset. Eller Brickhouse. Brickhouse? Ja, där uppe! Oh, bra. Stäng den. Vilken skin har han? Han är default med vingar. Default med svarta vingar. Ja, bra, vem var det som snipade honom? Det var jag som snipade mot honom. Ja, bra, han sitter där inne, han dricker big. Nej, jag har följt match, jag kan inte tänka att han bygger upp, ser du han bygger upp längst uppe, han är längst uppe. Var är det någonstans? Den andra bygger upp, men döda inte honom. Döda bara han så... Oh my god, han dödade en. Jag kommer gå ner för han, det kommer ett flygplan till honom som kommer spraya han. Bra, han är 74 HP. Jo, mina bröder. Stänger in i huset, bottenvåningen. Bottenvåningen, han sitter bakom ett kylskåp. Bakom i köket, i kylskåpet. Bakom ett kylskåp, i köket. QX, vad är de? Han är där, bakom kylskåpet, där, jag bra. Jag ställer plats fota! Fuck you! Såja! Hallå, Black Knight, jag tog... Någon döda hackspetten. Jag späckar Gurra nu.
Onimus eller vad han heter, Dala Hackspetten. Alltså fan vad legenden är! Hallå fan, var inte bredvid mig, hallå forma mat, var inte bredvid mig, 194 pass i streamen! Jakob, sluta skriva sånt där, du blir bannad. Skar, alltså legenden är du, alltså fucking kung! Hej blå, han heter den lama, vilken legend han är alltså! Nej, jag vill ha den. Fy fan vad sjuk. Vilka legender de är alltså! 108 pass i streamen, välkomna! Du slåss Gustav, jag är bakom dig, jag är tillgänglig för slåss. Alltså vi slåss då, kom! Här, börja! Slåss ut med tjejer. Fight. Aj, hallå! Kör jag känner mig inte trygg, jag är bara härifrån. Damage. Ja, det var inte meningen, okej. Okay. Hoppa av, Blackman, hoppa av! Jag har 100 fin. Kommer inte sluta bra. Seedman dog. Nej, vad roligt. 51 per stream, eller nej inte 51, 102 per stream. Tack så mycket. Men Gurra, om du dör, kan du liva då? För jag måste typ äta om 5 minuter. Eller kan alla typ liva, eller nej, ska vi? För att jag måste äta om typ 5 minuter. Utifall vi skulle kunna starta ett game då. Alltså, vilken legend han är! Alltså, kolla den legenden! Han droppar, alltså jag har så bra loot! Är jag teamar med två stycken? Alltså jag ska ju pumpa allting! Ni får gärna droppa en år om någon går. Okej, kom! Alla kommer till mig eller vänta! Nej, det är full skins. Ni får gärna droppa någonting nice. Jag var lite var nära igen. Tjo alla. Rätt som ni så smäller i huvudet. Jag drar flygplan med 5 stycken här, eller 4. Yes, jag har med! Yes! Fan vad jag är! Jag flyger mot Mittenberget. Hänger du Noah? Kör med Trona, ja typ Trona Victor. Nej, inte just nu, det är inte jag som har koden, det är Gustav som har koden. Kan jag vara med? Alla kan joina. Alltså Liam, jag kommer alltså, kungen du Liam. Alltså jag älskar att det är många av er lyssnar, det är så jävla schysst av er. Det är jättemånga kvar, alltså det är 50 kvar. Så jävla gött att ni lyssnar. 50 pers kvar! Okej, så lyssna nu allihopa i streamen och i DC:n. Första cirkeln har precis varit. Sen kommer det vara nästa, så kommer det vara till fjärde cirkeln. Då kommer vi faktiskt. Det är fan 9 stycken här som inte dödar. Jag vet, men de är legender. Allihopa alltså. Jag vågar inte vara nära såna. Ja, jag vågar egentligen inte heller alltså. Jag sitter i plan med 9 stycken. Jag sitter i plan med 4 stycken och ingen dödar. Shouty, du har mer tittare än mig. Har jag? Mm. Konstigt, varför jag... Konstigt. Fan, vår chaufför hoppar av. Jag vet inte, sub om ni är nya. Alla mina chaufförer hoppar av. Vilken legend du är, default! Vilken fucking legend du är! Nej, hallå, de fightas, de skjuter mot varandra! Nej, hallå. Döda bara båda. Jag dödar han. Jag fick alltså döda. Tack för kör. Fan vad gött, jag fick alltså döda. En big kill här i mitten, han har väl kommit att ha en sån här. Dun. Fan vad gött, han som dödade borta den här va? Det är så att man kan köra in i byggnader längre, fast det är ändå jättebra. Ja, det är bra. Gammal 14. Nej, då skjuter! Genom... Är det du som är sålt här? Ja, nej jag är inte sålt här. Jag åker inte sålt nu dock. Jag är sålt nu. Skjut inte, skjut inte. They call me the icing rabbit. Nej, skjut inte! Hallå, skjut inte! Ja, oh, vi dödar han som skjuter. Gurra, du måste typ göra någonting. Oh, wow, de dödar mig, säger du. Ja. Varför sprayar någon denna killen? Är det du som sa han? Aj, vem är det som sprayar mig? Hey, let's go, nu har vi 100 tittare. Tjena, Jakob. Är det du som har den här? Nej, jag åker flygplan med 4 andra. Med Jonsson. Snälla, det är någon som sprayar mig. Jag är jättelovad. Nice, Arthur. Det är en default skin, jag är salty. På berget? Nej. Inte på berget, nedanför vid Greyhouse. Nej, de är i buildfighten. Ja, jag ser det som är i berget, jag ser det där. Ni som sitter med mig nu, var beredda för nu blir det flygplan, drive plan. Hallå, alla kommer och pushar, det är en default med ingen backling. Det är en default med ingen backling här som bara dödar alla. Var är han? Han är här vid oss, alltså i Salty vid Greyhouse. Salty vid, okej. Okay. Greyhouse. Greyhouse, är det det som är lite där utanför? Man får inte döda en. Är det det som är lite utanför, eller vilket? Jag tror han, åh oh, nej han dödade mig, Melleboy 16.
Så... Här är norsken, här är norsken! Hoppa av! Eller Malleboy 16. Hoppa av, här, här, här! Malleboy 16. Alltså så jävla tråkiga de är. Gurra? Ja, det var min väg dock. Alla hela lobbyn är här nu. Alltså, det är så jävla tråkigt. Ingen vet vem som dödar vem, alltså inte ännu. Snälla. Jag vet inte vad som händer, jag och en annan och Black står där på berget och degen. Snälla, kolla på en jävla bot. Better high, jag. Jävla tråkigt. Yes! Så ja, fan vad legend du är! Alltså, Swedish meme, Arthur din fucking legend, Arthur! Arthur din, alltså... Kan alla gå in och sova på Arthur Sweden alltså? Jävla tråkigt. Alla går in och sova på Arthur Sweden, han är fucking legend alltså. Alltså det är så riktigt tråkigt, Melle. Men alltså du din lilla lilla unga alltså. Var 09 eller vad var han? Nej, du står han hette 16 bara, jag vet inte om han var 09. Ja, men han tog ner han var liten och tal. Gustav, kolla upp på berget, Salteberget högst upp. Det står med Black Knight där uppe. Ja. Det står kör longest snipe ever. Okej, okay, vänta, ställer ni led vid mig. Alla ställer sig i led vid mig. Alla ställer sig bakom mig i led. Bakom mig ett led. Bakom mig ett led. Bakom mig ett led. Ställer bakom mig. Jävlar. Jävlar. Bakom. Bakom. Det är en här det är så dödligt. Ett led, ett led. Han var ett led. Alla ställer sig i led bakom Shouty. Ett led. Ett rakt led, snälla. Alla rakt led. Gustav, kom och hjälp mig. Det var en kille som bara... Inte framför, bara ett led bakom, bara ett led bakom. Jag säger vad han är. Vi ska göra på... Inte framför. Aj! Oj, nej, oj, nej! Oj, oj, oj. Han där är fett. Han där ska då. Lämna Saltberget. Alla... Ta bilen. Alla pushar han. Här uppe på mig. Noll får hoppa på. Jävlar, nu drar vi och dödar han alltså. Vem är det ni ska röra? Han sitter nog i den där. Vi hoppar flippen, vi tar flippen, här kom. Jag hämtar upp personen, jag ska hämta upp personen. Det är en lille rap riktigt. Jag ska skriva mig. Ej, du har gått och hämtat sig. Jag är i camp här. Okej, vänta, jag kommer strax. Jag kommer strax. Vad på ni som vill. Men de sprayar mig, vad gör de? Hallå, varför går alla på mig? Gustav, kan du komma och hjälpa mig i Saltberget? De går på mig. Nu kommer alla tro att jag har gjort något att gå på mig. Jag säger du sitter. Gå inte för varandra, nej. Men det är ju sista ringen nu typ. Nej, det är inte. Det här är... Nej, det är nästan. Det här är tredje. Nej, nej, det här är tredje när det här går in. Då är det inget fight, utan det är fjärde cirkeln. Fjärde! Är detta du, Gustav? Nej. Jag åker flygplan. Oj, nu kraschar jag. Ja, men det var något sista. Jag tror ni var det 39 år. Ni får typ vänta, för jag ska typ äta mat nu sen. Ja. Ni får överleva. Kan ni vänta in cirkeln så mycket ni kan? Ja, jag är inget. Om en minut så har det gått tredje cirkeln. Efter tredje, alltså när det är fjärde cirkeln och när den cirkeln har landat. Då börjar vi, då är det scrims, alltså nu är det scrims känner jag. Verkligen alltså, 45 kvar. Ja, jättekul att jag hade 200. Jag stänger av allting, du får typ underhålla mig. Eller någon får läsa för att jag hade 150, jag tappar lite. För jag dödar någon gratis för kil. Hallå, får jag döda någon gratis för kil? Okej, jag kommer strax. Är det någon som erbjuder sig att dö? Är det någon som erbjuder sig att dö? Alltså? Men ni Gurra, du har minis. Det har jag inte, eller? Jo, det har jag. Är det någon som erbjuder sig att dö så jag får 200 kil? Jag är alltså vid... Jag landar här. Jag är vid Dusty med ett sprinkelflygplan. Någon som erbjuder sig att dö. Alltså jag har 90 ping, 100 ping. Någon som erbjuder sig att dö. Döda dig. Åh, kung är du, Big Chili. Alltså jag, nu behöver jag inte döda någon. Alltså jag har 130, 140 ping. Legender är ni alltså. Ej, det är du Andreas, va? Vad är det här för loot? Jag är dagbomber här vid lilla retail. Jag letar efter heal så att det var något CP från din eller Q-Extreme som var bara... Ej! Du sitter den där inne och försöker döda. Döda han? Han försöker döda. Var? Döda. Han är ett litet hus här. Alla drar till Q eller alla drar till DS. Om typ 2 minuter får man nästan börja fightas. Var lilla huset? Jag fick han. Okej, bra. Bra. Hallå, kör flygplanen hit! Alla parkerar flygplanen här där jag är! Flygplanen parkerar ni i lilla retail om ni vet vad det är! Alla parkerar flygplanen i lilla retail! Kommer flygplanen hit! Parkera dem i lilla retail! Allihopa! Jag laggar jättemycket! Parkera flygplanen där så sprider ni ut er! Ja, jag hör! Sprid ut er!
alla bygger en båt nu för jag kommer börja döda nästa minut. Va? Vad gör han? Ingen är vid Gurra, alla sprider ut er, alla sprider ut er. Ta han! Anja, han bara döda en helt plötsligt. Han gjorde det förut också. Metallbossen! Bygg en MVN. Han bara döda någon helt. Alla bygger in sig, kära Ghost. När stormlödda så kommer vi börja döda. Ey Gustav, du byggt in en metallboss här, en one by one. Ja, oh, precis vid det här trädet. Är det den då? Varför hugger du? Är det du som hugger på mig? Är det du? Jag lägger mig sätter jag bredvid. Okej, Andreas, vi dödar inte varandra. Andreas, vi dödar inte ens varandra när det startat, snälla. Okej, Gura. Ja, vänta mot varandra här. Tjena! Gura, efter det här gamet. Jag ska bara käka och sen gör jag min läxa på typ några minuter, sen kommer jag tillbaka. Ja. 38 kvar! Om 35 sekunder är det dags att börja fightas alltså. Fasen vad nice. Jag vet inte vad jag håller på med. Andreas, jag ser, jag ser. Så. Ja, jag vet. Vad sjukt detta är! 19, 18, 17, 5, 16, 15! Folk flippar och skjuter, jag vet inte som. 36 pers i den här cirkeln! Man. Det här är ju skrivs vill dock säga. Är det? Nej, men alltså... Vi är ju tvungna att rotera. Om vi var tvungna att döda varandra, okej? Ja. Aj, vi måste inte, det är lugnt. Vi behöver inte rotera. Vi behöver inte rotera. Jag måste döda dig. Hallå, jag måste döda dig, brorsan. Jo, men jag måste döda honom här. Nej. Åh, han. Gå härifrån. Tyvärr, rodelkungen. Kungen, du är rodelkungen. Och det vet du om. Men vi sa ju så sagt med skrymmen och allt sånt. Ja, vi sitter och campar med jag och väggen. Så alla vi... får döda nu. Okej, nu Andreas, nu teamar vi inte längre. Okej. Då ska jag bara utöka min bas. Åh, oh, me too, säger jag bara. Kolla, 34 kvar den här. Ser du? Vi behöver inte gå för varandra direkt heller, du vet när jag ska utöka. Hur länge håller du på? Ett tag till, någon timme till. Gustav, jag får börja spraya dig när jag vill. Jag vet, jag får också börja spraya dig. Nej, kanske. Andreas! Jag har inte känt till mig som kanske senare. Jag har gjort en liten, annars... ett L här. Löser det väl? Ja. 130 pers i streamen, vad händer? Glöm inte att lämna en sub, så på någon tid så lämna en like på streamen. Jag ska uppskattas skit mycket. Tack så jättemycket att ni kommer in alltså. Jobbanning! När vi kör screams! Boys, jobbanning! Känner Rasse! Jag laggar jättemycket. Swedish meme, han har sjukat hela basen alltså. Jag med. Han dödade precis en som hette någon Inamano. Han stod och teabaggade på en coast och stod helt still. 26 i den här cirkeln! 26 i den här cirkeln! 25, 24! Jag har jättedålig loot. Jag har epic scar, epic pump, blå SMG. Blå eller epic, vad epic heavy sniper? Inget ammo eller någonting har jag. Har du inget ammo? Det är som är riktigt skönt för mig. Jag sa 61 år, jag ska ha en grön. 61? Och så grå SMG. Och så har jag grön pam. Inga traps eller någonting. Vad måste det bli läskigt för? Oj, kolla hur långt vi ska. Jag börjar rotera direkt alltså. Jag roterar! Jag har high ground! Jävlar, Andreas har inte ens launchpad ingenting. Men det är inte jag heller alla. Jag glider with the voice. Ja, det är någonting. Jag har Swedish meme här också. Nej, hallå Swedish meme, dra på berget och high ground. Det måste jag. Jag hjälper dig lite, jag coachar dig. Jag går upp på berget just nu. Go up on the mountain and get some high ground. Sjuk är du! Swedish meme. Legend. Men nu så att stormen kommer så får du alltså det laggar! Varför laggar ni? Det laggar sönder! Så vill du smy med han slaktar på alltså! Nej, gör han alltså! Det laggar sönder! Ja. Han tänker på honom i film så. Ja. Det laggar sönder! Jag har ingen mask på stopp, boys! Han har sådär bäst. Jävlar, det går inte. Åh nej, Rippan du var fall. Yes, det var jag! Nej, Gustav, du dödade Swedish Meme! Ja, jag dödade han! Yes, alltså!
Vad sjukt det här roligt det här är alltså! Tack till alla som lyssnar! Det här är jävligt tajt för mig, ska ni veta. Ja, jag har aldrig kört så här typ egentligen. Ej, den går tillbaka. Min gamla goa väg alltså. Det är en Black Knight, det är låg där. Jag sköt också på han lite. Jag fick en Black Knight. Nej. Så att de körde med så här riktiga summeringar och riktiga... Ja, Boppe, det är katten, det är katten, hon lyser upp hela natten. Han är hunden i lunden, han är där på sekunden. Hey, what's up boys? Jag har nyss ätit, så jag är tillbaks nu, så det är hey, bro, nice, what's popping? Ria, alltså vad fan, vad har hänt med YouTube alltså? Jag har 141! Oh shit! Ej, vi har ju fan 400 tittare sammanlagt. Kom och köp mina bananer. Ge 4 kvar! Kom inte sub om ni nya sådär uppskattar. Ser du lite cirkel i eller? Swedish Fortnite, har du läst chatten eller? Det är 4 kvar den där lilla sådär. Jag är ingen, alltså jag är ingen möts! Jag är riktigt besviken på dig Swedish Fortnite, jag är riktigt möts. Jag lever ju den där skymmen. Nej, lever du? Jag skämtar. Ja. Jag lever också! Jag dör nu dock. Kom och köp mina bananaskits. Ovanför dig, ovanför dig, Shouty! Men gurra! Ja! Jätte du! Enkel gurra! Fucking jätte! Nej, jag vill dig. Jag vill dig. Fan vad kunde jag gurra. Nej, döda. Vänta, det är du mot Andreas en till. Det är du Andreas en till. Tjena, Alexander, tjena, Kid. Det är du mot Andreas, det är du mot Andreas. Nej, Andreas! Andreas! Vem är bäst, Andreas eller Shouty? Ja, Andreas eller Shouty, vem vinner? Vem är bäst? Det är Andreas mot Shouty. Kolla sista cirkeln, gudda! Kolla sista cirkeln! Alla som vill vara med, stanna kvar! Den är jätteliten är långt ute någonstans. Stanna kvar, för vi kommer starta eller en snart. Eller det är någonting där i alla fall. Andreas är lilla äckel, alltså! Nej, du är så äcklig! Oh, du är så äcklig, skit ner, alltså! Andreas, jag hade två posis! Hur mycket, okay, mycket hoppade du? Okay, Andreas, du hade fullt! 200, jag dör, det är massa där nere. Hallå, jag kommer att typ 30 minuter eller någonting. Alltså, tack så sjukt mycket! Alla som verkligen lyssnar alltså. Katten, ni trakte nog lyser upp hela natten sen. Riktigt roligt, ni som lyssnar. Han är lunden, han är där på sekunden. Oh. Kom och köp mina bananaskates. Han är hunden i lunden, han är där på sekunden. King är du. Okej, okay, boys, vad är koden? Vi måste dra en snabb kod. Ah, hallå, jag kommer om en... Shouty QX. Jag kommer om 30 minuter ungefär. Jag är med då, om 30 minuter. Shouty QX borde vara koden. Ja, hej då. Jag skriver en jättesnabb kod, men alltså vi kan inte jojna. Det är svinmånga som späckade mig där. Hur många var det? Hade du? Alltså, innan jag dödade hade jag 33. Okej! Ej, vad? Har ni sett det här? Kolla min stream! What? Nej, vad coolt! Jag trodde inte man kunde göra så här. Va? Kolla! Skojar, du visste inte det här? Nej! Alltså, du visste inte det? Nej, jag har spelat PS4 i 3 år och jag vet... Snälla! Okej, vänta. Ja, let's go. Vad ska jag skriva in? Ej, man kan ju göra det här. Var beredda nu. Alltså, ni kommer skriva in koden jättesnabbt. Jag kommer vänta i mellan 5-10 sekunder innan jag startar, alltså. Okej? Ja, säg koden. Var beredda på koden. Jag säljer inte skitkul. Nej, jag kommer inte ha den koden. Kolla, är ni custom key? Det är ni custom. Ja, man. Se. Okej, är ni med? Är ni beredda? U-S-T-O-M. Matchmaking. Säg snabbt. Okej, okay, var beredda på koden SOLO. Och sen drar vi koden. Ja, men alltså, man får inte döda boys, man får inte döda. Det är jättetråkigt. Är du beredda? Tre, eller nej, ska jag bara. DDE3. DDE3. Ja, DDE3 boys. 5, 10, DDE3. DDE3. 7, 6, 5. Vi kommer inte få många, Gustav, vänta lite. Räkna från 10 nu. DDE3. Kör. 10, nu. Annars kommer inte vi komma med. Kör. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. För hon är DDE3 var på den. Gustav, hur många kills hade du när du dog? Hade jag två eller hade jag tre? Jag kom med. Jag var med 4. Och jag åt... Jag hade 4 också. Fan. Och det är svinspel. Jag hade 4.
Hon är katten i trakten, hon lyser upp hela natten. Ja, många jag trodde jag sa GGE3, men jag sa DD, så det var ju bra. Mm. Vad fan gör du? Va? Nej, jag kan inte med. Jag skrev fel kod, jag skrev GG. Nej, han driver. Bara för att jag sa det. Alltså jag vet. Det är fett dum, alltså. Jag hatar dig. Shouty, jag vill inte ha dig kvar som vän här. Nej, 84! Tjena, Skell. 84! Okej, det kan vara ganska många trogna spelare nu, så det är bra. Let's go, glöm inte subbolaget. Jag drar pressen igen. Inget döda! Fjärde cirkeln! Vi vill ha i alla fall... Alltså det ska vara 84 kvar, alltså snälla nu. DDE3 var koden. Man skriv får den, inte, nej! Jag vill att det ska vara trogna spelare, många kommer streamsnipa annars och sånt. Kan denna gången väntade jag 20 sekunder, nästa gång kanske jag ska vänta typ 10 sekunder. För alltså, 40 pers är sån lite cirkel också nice egentligen, det är dock jag droppar, sånt. Hejdå. Så jag kommer vänta, jag kör pleasant, jag köttar. Jag ska få loot alltså. Nej, jag älskar stream, streams var skitroligt. Jag drar till lazy. Det var skit. Alla lyssna alltså, på riktigt vad roligt det var. Jag älskar det min andra så katten i trakten, de streamsnipar sönder katten alltså. I fan, trakten jag klippte det, jag är dum. Ja, de klippte det där. De streamsnipar. Men det laggade jättemycket. Jag vet. Jag shotgunade det innan du landade. Ha. Oj, så jag tror vi kan lita på de här. Tänk så att du one pumpat mig. Alltså jag hoppas verkligen att ni inte dödar, för jag hoppas att vi verkligen kan lita på er. Fucking kung är du döda. Som är alltså min alltså fan vad kung du är. Ja. Och du vill stick the landing. Vem är du? Vänta. Är det du som står och vinkar åt mig? Gustav försöker one pumpa mig. Jag dör inte. Gustav Viking. Ja, gud hade inte mina mer. Alltså, vad? En kille är oerhörlig. Yes! Alltså, tack så jättemycket! Tack så mycket för tacken! Tack så mycket för looten! Alltså, det är typ 7 legender med mig igen, alltså! Jag kan inte matten, alltså. Och det är bara 3 som har dött, alltså. Men alltså, ni är legender. Kunde jag få pampen? Det som droppade pampen, kan jag få pampen? Kan jag få mät sen, boys? Kan ni droppa mätet till mig, boys? Kan ni droppa mät? Tack så mycket, alltså, kung är du. Jag har legendary pump. Kan ni droppa mät till mig? Legend alltså, kan ni droppa? Nej, någon annan tar upp det. Hallå, du tar upp allt lite legend. Lite legend, droppa! Droppa matchen! Droppa matchen, boys! Ey, kung är du alltså! Du är sjuk i huvudet! Du är bäst! Alltså, nej! Alltså, ni som gör såhär, ni är jättesnälla! Fucking legend! Alltså, det är typ såhär... Här, ta mina matchen! 7-8 matchen med mig alltså! Aj, Ta det här! Nu tar du det där! Vem pickaxar alltså, sa du? Ja, det är chill alltså. Jag såg att det inte var meningen, jag sa att det skulle gammas. Alltså, vilken legend alltså. Eller man blir typ, man börjar typ... Man blir skit! Oj, förlåt! Du gick i vägen en liten, förlåt! Förlåt. Här. Det är jag, alltså Tio, du... Alltså, kärlek till dig, Tio. Alltså det är kärlek till alla de som är så jävla schyssta. Hallå, om du är 77. Tio, är du Tio? För att, annars kan jag bara, är du Tio? Är det du som är Tio? Dansa default om du är Tio. Är det du som är Tio? Är det? Okej, Tio. Jäklar vad många som hugger match här med mig. Alltså boys, herre. Han droppar Tio, alltså nej vad schyssta de är här. Jag vet. Det är så här vi ska göra. Vi ska alltid göra så här. Discord, alltså Discord är det bästa vi vill. Boys, okej, boys. Let's go. Vi dansar default. Hey, let's go. Okej, alla dansar default. Let's go, alltså. Default power, alltså. Hey, alltså, ni är så kingar, alltså. Du blockade in mig. Ta bort era vapen. Tack för att ni vill göra så här, alltså. Ni förtjänar all kärlek i världen, alltså. Tack alla ni som vill göra så här. Hallå, alltså på riktigt, du kan inte göra så. Jag kommer faktiskt alltså typ döda dig, för du taggar mig jättemycket. Nej, det är självklart inte döda dig, för du är legend alltså. Här, får du en blåpamp. Pickaxa inte mig nu, alltså seriöst. Pickaxa inte mig. Eller det är typ sjukt hur de är legender. Alltså vänta. Loke boy, alltså Loke boy någonting. Jag vill inte subba om nu, ja. Åh, king är du alltså.
Du dör han. Ja, men han började skjuta på en som vi var med. Alla. Kör ni custom game? Ja, the boy. Han, alltså, du kan dra in han. Hallå, han började, Andreas, han började såhär spraya en som var här. Så jag dödade han bara för det. Ja, fick honom inte. Ey, de köpte fan en RPG, vad småta de är! Jag var jättenära på pickaxens kille. Jag köpte en RPG, boys! Jag har en RPG! Kom, ta en ni går för nära, alltså, ni är för nära mig! Åh, oh, nej, vilken king du är! Ni går för nära mig! Alltså, ni går för nära mig, sluta vara så nära! Nej, det här är, nej, det här är han! Det är han, det är du, han det är du! Han sprayade mig, åh, vad sköp! Ja, det är den här Swifty! Jag det var dödade du som dödade mig förra gamet! Du, så länge du inte dödade mig nu, alltså! Så länge du inte, ta bort din tjockan! Kan du ställa er med och dansa? Alltså, snälla, ställ er med mig och bara dansa! För att jag blir så jätteosäker på er. Om ni... Alltså vänta, kan ni kolla min stream? Vad är koden? Jag drar den i nästa game. Alltså ni är fucking alltså, bäst. Alltså jag, ni är förlåt, så jävla... Alltså, alltså King, förlåt för att jag dödade dig. Förlåter du mig? Förlåter du mig? Förlåt för att jag dödade dig förut. Kan någon droppa alltså, match? Eller för att jag reportar dig. Kan någon droppa match? Kan någon droppa match för mig? Alltså, det är 10 pers på mig. Kan någon droppa match? King, är du den odds? Har du droppa match? Droppa match? Droppa match? Kan någon droppa match? Jag vill veta vem du är bara, du är inte så rädd. Tack boys, tack så mycket. Ni kan ändra ni alltså. Det är så sjukt många med mig. Nej, vad många det är med mig alltså. Mig med. Alltså, de ger mig all loot. Alltså, alla ni, lyssna på det här. Alla kollar på mig, alla kollar på mig. Kolla på mig, kolla på mig, kolla på mig. Kolla på mig, okej, alla kollar på mig. Nej, vad många som inte hänger med. Det där är till er alla. Och nu ska jag trappa igen. Alltså, snälla alltså, barnet, de är så alltså snälla. Det är tillflipparna, det är tillflipparna. Kom bort till mig. Ja, det är massa kom bort till mig. Men de, alltså stream snipers, fast de är bra. Alltså de är snälla. De här är så jävla snälla. Alltså. Det finns taskiga. Och här har vi han igen. Han är kul. Oh my god, kärlek. Det är tillflipparna här, det är tillflipparna här. Hoppa på det. Alltså grejen är, med det här spelet, de har gjort så att tjejskinnen är snygga och det är ju bra för att då börjar killa dem den där tjejskin. Och det hoppa på flipplanet där borta! Det är till flipplan, hoppa på! Gå på det flipplan som är där! Ta en lunch boys, här jag farmar en mats åt er. Och jag älskar den dansen. Så ja, nu åker de på det, nice. Kan du köra? Strip that. Alltså vi hade lika väl kunnat köra Simon Says och sådana grejer sen alltså, men ja. Då är det bara med sådana som är typ DC. Fast... Alltså det är 73, ja, det är 73 per kvar. Det är bara 10 som har vad? Vad sjukt! Checka min stream, det är 10 pers. Alltså det är minst 10 pers. Vänta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jag hade 20 pers med. Vad är kvar det? Jag säger det alltid i solen i början. Okej, vart är ni? Vi taggar ihop. Vi slår ihop gänget. Vi slår ihop gänget till ett enda gäng. Va? Nu ska jag dra in. Jag vet inte. Eller jo, jag vet, jag är vid Dusty, jag vet såhär, jag ska hugga lite max. Är det ju massa på ett plan här nu? Vänta, vart är Dusty? Vart är Dusty? Dusty Diner. Okej, okay, ja men då sticker jag, vi sticker ner till Dusty. Kom igen boys. Nej men jag är inte nere i Dusty. Eller... Jag är uppe i Dusty, eller måste jag säga. Ja, men det är jag också i Dusty, va? Nej men alltså, boys, kom ner till, åk till Salty, där är vi Salty vägen. Eller till det här huset som ligger lite jag utanför det, Salty. Jag ser det, jag ser det, jag ser det, jag flyger. Jag blir dörd av Isak E! Isak E! Isak E! Isak E dödade mig! Alltså alla ni, tack så jättemycket för att ni inte vill streamsnipe. Hey, kolla mitt nästa gang! Isak E, alla går för han! Alla i min stream går för Isak E! Alla i min stream går för Isak E! Det är så jävla tråkigt Isak! Det är så riktigt jävla tråkigt Isak! Alltså Isak, fuck you! Seriöst Isak! Eller men, han dödade honom! Döda Isak! Allihopa dödade Isak! Sitt ner Isak! Du är så jävla dålig! Så jävla dålig är du! Okej, nu dödar vi inte varandra. Nu dödar vi inte varandra. Jag vill inte vara nära den där klumpen. Oj jävla, kolla mig. Oj jävla. Alltså det är så bara hosa mig alltså. Det ser jävla tråkigt. Det är saker så fuck oh you, Isak. Jag vet att du spektidar alltså. Okej, okay, boys. Kom hit. Boys, alla kom. Lyssna. På vid 30 så dansar alla default dancer. Alltså, ingen gillar dig, Isak. Ingen gillar dig, tiden, den blåa tiden. Vid 30 så dansar alla default. Alla dansar default. Ta upp eran default Isak, och dansar gillar vid 30. Dig, Isak, dansar ingen gillar 30. Dig. 30, boys. 5. Okej, okay, boys. 30. Default, ingen default. Gillar dig, Isak. Du är så fucking feg och tråkig.
Vilken jävla king. Kung Isak, ja, där blev du blockad. Oj, om du säger att han var kung. Oj jävlar, oj jävlar. Oh shit, oh shit. Oh my god. Han går i min skola, hoppas han fucking dör. Oh my dör. God, men alltså, oh alltså, jag älskar er alla, tack alla. Ta det lugnt, ja, men... glöm inte subba om ni är nya. Alltså excellent, wow. Fan, alltså vi ska ha det roligt. Det är för fan inte kul om någon kommer att döda mig. När vi har fått så... vi har haft så jävla roligt. Döda han dig? Ja. Ja, Isak, han är då. Isak är eller något sånt. Så jävla tråkigt, alltså jag ska fan. Ja, vänta, men vad det är tråkigt. Vad heter han på PC? Så fick jag med den. Okej, okay, alla ställer sig i det här rummet. Alla kommer in hit, alla kommer in hit. Vi ska få plats av många som Isak, kan. Isak med 3A. Jag ska bjuda in han till party. Jag ska bjuda in han till partyt, vänta lite. Nej, men jag ska seriöst bjuda in han till partyt. Nej, men han kommer inte ens våga prata, för han är så fucking feg. Han lyssnar på Simon nu, alltså. Han kommer inte våga säga någonting. Där har vi han. Så, bjuder vi in han till partyt. Jo, i partiet då, Isak, din fega jävel, om jag ska vara lite ärlig. Tråkig du är. Bland så många som helst. Pickaxe ingen. Okej, alla står bara helt stilla. Alla dansar en random dans. Okej, pressa ihop er längst in. Nej, där är Isak. Okej, alla kan komma in. Där är Isak. Där blir du blockad, Isak. Fuck you, seriöst. Hej. Ja, Isak, vad fan gör du, seriöst? Vad är det som är så jävla roligt? Ja, men alltså, snälla, skärp dig, jävla. Alltså, snälla. Skärp dig, alltså, på riktigt, jävla. Nej, jag håller med. Han blir nog hatad, alltså. Ja, men han är ju i partiet, QX. Han är så jävla feg, alltså. Det där utrum! Kan du bara lämna partiet igen? För du är så jävla ful, alltså. Lämna partiet. Lämna partiet. Tjena! Jävla käften. Nej, men alltså, sorry. Alltså, sorry för språket allihopa. Ingen annan. Döda bara domaren. Sorry för språket, men jag blir jättegärna. Det är någon och kämpar här. Kolla. Oj, han är 9 år. Oj, han är 9 år. Jag vet! Isak, lämna partiet då! Alltså, snälla. Käften, jävla. Alltså, seriöst. Sorry, gubbs. Alltså, snälla, seriöst. Vad rolig du är. De träffar varandra och sen bara han, nu ska vi. Alltså vad rolig du Isak. Man får inga wins i det här. Varför dödade du mig då? Koden, jag ser den alltid slapp som tusen. Och inga andra ska kunna vara med. Känner något skeptisk kung. Du välkommen till streamen. Det är när denna cirkeln jag vet inte sub om ni är så du uppskattas riktigt mycket. Jag dog av Kimron. Ja, det var någon som dödade oss alltså. Ja, oh, Tio, det är ripp alltså. Du, tack för all loot du gav mig alltså. Ja, Isak är fett gaming. Ja, kan kolla på den här. Ska jag, ska jag dra en 360 no-scope? Ja, men Exxon lite fan, det funkar inte så. Jag har inte ens en sån vän. Alla kan ju vara med liksom. Det funkar inte så att man kan blocka den så. Savage Dark, kunde du? Boys, vi startar om efter Dark? Den här cirkeln har kommit. Ja, oh, när det, cirkeln drar, alltså när stormen drar cirkeln. Alla kom hit, det är en cozy camper. Hey, let's go. Jag har den här snubben. Alltså det är 52 pers. Det är så jävla. Vad är detta? Oj, det var inget. Jag tyckte fel. The boy Nikola, sorry. Men vi tyvärr, alltså vi vill tyvärr. Flyg iväg. Jag vet Travis, Travis, jag invitade han, det var det. Jag är på det, jag säger den alltid jättesnabbt. Var beredda, vi startar om 1 minut och 30 sekunder. Kungen, det är man, så det alltså. Jag repeterar, vi startar om 1 minut och 30 sekunder. Nej, det gör vi inte alls, Nej, det gör vi inte. Det är fjärde cirkeln startar. Nej, det gör vi inte alls, Eller jo, det är 50 stycken. Nej, det är fjärde cirkeln startar. Nej, det gör vi inte alls. Vi startar inte om 1 minut. Ingen dödar om 1 minut. Ingen dödar. Vi ska vänta i typ 3 minuter till, 4 minuter. Jävla personer bygger redan baser. Ja, jag, alltså vi kan säga till. Du är så jävla toxic. Oj, Gunilla, förlåt alltså. Men det är inte konstigt när jag, alltså vi, alltså man säger att man inte ska döda Gunilla, så blir man dödad ändå. Alltså, varför du är så jävla. Kan du flyga uppåt? Om jag tycker att jag är så jävla toxic, bara med den mammas kompon och sånt. Ej, vänta, du kan använder hon, du kan söka upp efter namnet, för jag har ringt ett, jag har ringt en ett barns pappa. Jag sök upp efternamnet och hittar på det.
Och sen ringer du dens förälder, ja, sen säger du att jag är arg. Jag är arg bara. Alltså det är bara, jag är arg. För jag säger så här, döda inte. Och bara botten på mig. Men det är 49 kvar den här cirkeln, det är fett nice. Tjena Frittas, det var avslängelse ju. Välkommen till streamen. Alltså Frittas, du kan vara med på det här om okay, du lyssnar. Okej, vi får inte döda inte varandra, inte. Döda inte. Tjena Rating, välkommen till streamen. Okej, alla subbar om ni är nya så uppskattar sig riktigt mycket. Okej, om typ 2 minuter kommer man typ kunna få döda varandra ungefär. Så sätt er och börja big boss. Döda inte varandra, skjut inte varandra. Jag säger så här, sätt er och big boss i den här cirkeln. Sätt er och big boss i nya cirkeln. Varför bygger ni med trä och inte metall? Bara typ så här. Tjena Noah, tjena Lionel, välkommen till streamen. Du får gärna en sub, får bra piper, rust, usch. Oj förlåt, men det är, jag vet inte. Jag är lite het också. Hur är du Ratty? They call me the kan vara med två om du är såhär trustad. Ni får vara snabb, ni får vara snabba och skriva in koden och sånt. Och för redan när den här cirkeln är klar så kommer vi köra. Vi kör inte om 30 sekunder utan när den här cirkeln är klar. Du var nästa game, nej vi kommer inte köra duo. Ska jag stå i någons hus och bara sitta och campa mot det sen bara precis när den börjat. 48 pers, det blir fan ett YouTube game alltså. Hallå döda inte varandra, annorlunda vad gör du? Vad håller du på med? Döda inte. 46 kvar. Va? Åh Frittas, alla kan vara med. Jag har min boss. Tjena Linnea, välkommen till streamen, Queen and du. Kolla vilken sjuk boss en kille gör, han slås allt sina män. Döda inte. Men när stormen, om en minut får man döda varandra. Jag kommer inte bli duo, det kommer vara sol och skrims. Jag slås alla sina män. Från en nu, om en minut får man döda varandra. Nu om en minut. De är inte direkt smarta, folk slås allt sina män på första basen. Det är jag den här med mig. Hej, tack för subsen, vi har 1734 redan. Vi pushar 1800 snart. Tjena BSG Fabian, man kommer till streamen. Savage Dark, jag hoppas du köpte den där som är min support och kreditkod. Kringer du Savage Dark i alla fall. Riktig igen, alltså, jag, du alltså. Den här killen framför mig, han har ju slåssat 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, alltså det får vara snabbt att göra för det kommer, och det kommer köra på jättesnabbt kommer vi starta game. Vi kommer starta game på ungefär 10 sekunder. Det kommer vara lätta koder. Vi har slösat 700 material på första basen. Man får köra om 3, 2, 1. Smackar vi, oh my god vilken otur om jag sa i stilken. Vänta jag lovar att du ser längst ifrån den. Nu kommer RPG och allting, jag bara shit alltså. Jag funderar på att rotera direkt alltså. Ja det är bara, nej men alltså det är bara att ta chans att springa typ. Inget, jag roterar direkt. Jag också. Jag har jättelångt springa. Tjena Arki. Nej han är ett OP. Kuj är du Trooper Spay alltså, legend är du. Jag fick en, med RPG, jag fick en med RPG. Nej, vad skit. Åh, han blir stinkad. Alltså, använd inte alla dina stinksavstart. Det är bättre att spara dem till sista cirkeln, savage. Så kan du typ ta dem och så här. Och när de har så här lite HP så kan du typ, du dör du dem och stormen istället. Så det blir nice. Tjena PP, Abbe. Jag loadar den jag behöver nu. Så jag är så smart. Jag också. Det är riktigt dripp att man inte kan ha 9 eller 9 av allt. Då har det varit mycket roligare. 38, ja. Alltså, du är riktigt cool nu. Välkommen tillbaka, Celine. Ja, du kastar med 17-0. Jag vet inte om jag kommer streama så länge, för jag kommer göra läxa och sådana grejer nu. Läxa? Ja, vi har prov på torsdag. Förhör i engelska. Oj, vad jag kan inte ta launch nu. Jag laggar en kiss. Jag kommer inte kunna svara på alla kommentarer. Ja, men vi försöker vara så många trogna som möjligt. Du lever va? Tjena Odin. Jag lever. Nej det kan man inte key. Tyvärr. Oh han dog. Bra spelat Savage. Oh han håller på att dö också. Aj aj aj. Där dör Savage nästan alltså. Man blir så här bakom. Man blir skjuten bakifrån. Han lever. Vad sjukt du är Savage. Savage dog är bra. Ja det är faktiskt bra alltså. Man är 07, han är riktigt bra. Ja, där, jag såg det där komma alltså.
Jag tog en Ironman, kungen du. Ironman. Nej! Sen tog jag R&B, vi kunde vara med till Jumel. Kan vara med i en partygrupp? Nej, det kan inte, Lux. Det laggar svinhårt alltså. Glöm inte sub om ni är nya. 250 tittare, let's go alltså. Okej, jag kommer... 4700, nej, men, hallå, alltså. Vi har gått 300 subs. Jag kommer säga koden. Det blir lock nice, för då kan... För annars hör inte QX och vissa andra som inte har DC. Han där i stormen, vad rippa! Och jävlar, han är PC-spelare. Han där i stormen. Vänta, vem späckar du? Exites? Ja. Ja, jag med. 150 inne i streamen, välkomna. Byter kod för varje game. Jag gör ES-teklan. Och jag har 250. Det är sjukt. Det var sjukt. 400 hittare. Det var sjukt. 350. Ja, jag vet. Kunde du alltså. Byter du... Ja, det läser jag. Gud, hur är man med? Vi kommer ta upp det efter nästa match. Alltså, jag måste ändra min titel. Ja, det är lite rippen. Alltså, wow, det är vad sjukt. Exites där i stormen nu. Alla tar och subbar om ni är nere. Exites måste upp. Riktigt mycket. Oj. Exites där i stormen. Där dör Exites. Han dansar. Han visste att han drar en liten dans i slutet. Du kan inte åka stilla. Maskmyra, du kan inte åka stilla i luften. Oj, lall. 50. Han har 50 spectators. Va? Han är riktigt bra. Han är så här... Vad menar du? Han har varit med många gånger. Han är riktigt bra. Andreas, det är typ ditt skin, Andreas. Han kör i ditt skin. Oil Alb kör ditt skin, Andreas. Han är 0-9, alltså, om man är det så jävla sjukt bra. King är den som subbar. Tack för subben, Danger. Typ. Gamers, tack för subben, Two Friends. Hade, studio, ofta kan jag slå. Just nu. Fortnite också. Men Bella, vi kommer dra på den efter nästa game. Eller inför nästa game. Till den 22 så har jag kastat på den hela tiden. Tjena Gold, nice is up, kunde du? Det är 6 pers kvar. Legende kan jag. Jag dog nästan i stormen. Aj, jag måste ta mig. Aj, jag får en ont. Glöm inte att lämna subs här på den tisen, lämna like på streamen. Använd min support och create card i item shop. Det uppskattas sjukt mycket och hjälper mig verkligen jättemycket. Här har ni min support kreditkort, uttrycka support, så kommer Nightbot att skriva den när som helst. Det är Viking 06 05 i alla fall. Mitt hår är helt kaos. Hade inte han haft Glider redeploy där så hade han varit död. Oh wow. Alltså Oil ALB, han kommer ju vinna. Big talk. Oil ALB. Han laggar ingenting han måste, för mig. Nej, men han måste skjuta ner. Nej, men det är bara 4 kvar den här cirkeln, så nu laggar han inte jättemycket. Ja, det är sant. Kina vill redeploy. King är du, Two Friends? Jag tänker ge dig lugnet. Alltså snälla, ni som dödade, det är jättetråkigt. Döda är det inte, för att ni, som sagt, vi... Alltså ni är jätteschysst om ni inte dödar. Alltså, ni får där, liksom... Han får mig i luften. En noob på mig i luften. Han är bort, kolla hur dålig han är, vad gör han? Fotbollskrona. Ja, det här Black 50. Bajless. Andreas är arm. Oj, va? Ej, vad har han ut? Vad sjukt han är. Jag kommer aldrig glider i deploys. Man flyger så långt framför att den går för igen. Han kommer vinna! Oil! Oil! GG! Alltså, oil så jag. 63 spectators! Vad sa du att du hade? Hur många? 300 tittare. P12 var det, jag är P12. Är du har du 380? Men min kompis, nej. Hallå. 280. 280, ej, vi har sammanlagt 450 typ. Oj, fattar 500 tittare nästan kolla på oss. Vad är det här? Det är ungefär 10 sekunder kvar. Ja, yes, Andreas. Vad är Jonsson då? Jonsson? Ja, han är iväg i så fall, vad fan är han? Då. Ringklockan är sjukt viktig och så. Ja, gör det som QX säger. Ni får gärna gå in och checka in QX om ni inte superbannar. Blir man bannad om man dödar? Ja, man kan bli reportad och bannad. Varför tar du bort mods? Det gör jag inte. Här jag är jag växte där. Här har jag QX länk ni som vill. Okej. Okay. Är ni beredda? Okej, vad är koden? Säg. Dra en. Jag kommer säga koden. CC3, jag ska bara kolla bara som är med i DC. Ta typ CC3. Okej, ganska många är med i DC. Vi får bredda nu ni som är i DC alltså, okej? Okay? Lyssna noga. Nej, vänta. Jag måste säga någon kod som inte alla är beredda. Okej, var beredda nu, boys. Lyssna på shouten. Han kommer säga koden. Lyssna. Var beredda. Hur fick du kod? Det är inte jag som har kod. Det är min kompis.
Men ja, man måste ha support och creator. Okej, var beredda nu. Jag skriver en fan games före, alltså. Ja, gör det. Ni som, där är koden. LOO9. LOO9. Hallå, jag tror jag måste dra nu. För jag måste ta tanka och allting och sen åka till min pappa. Ja, okej. LOO9 och du får det jättebra. Ja, men du får det bra. 10, 9, ja, det samma. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Så nu kör vi, boys. LOO9, slå in snabbt. Eller nu hinner inte dock, tror jag inte. Och kom ihåg att alla kommer inte kunna vara med, och det är inte mitt fel att inte alla är inne med, utan kunna komma med, och 150 vi försöker göra det så snabbt som möjligt, eftersom det är många vi trustar som skriver in det snabbare, så det är bra. Jag vet inte, är det bara du och jag kvar? Ja, Jonsson är, han skulle gå och äta och göra läxa, sa han. Eller skrev det Selina i alla fall. 74 pers, det är skitbra, det är jättebra. Let's go! Jag fick 150 av jag. Let's go. Jag vill inte se det där. Taktiben Slap Soul, Taktiben Esins armé, Taktiben Skifu. Riktiga länder än idag. Kevin, om du skriver så där så kommer du inte Kevin, komma med. Du kommer få det. Jag fick error chat i av en Sinio. Kevin, jag du kommer inte kunna komma med. Med då. Jag kommer kunna banna dig så att du kommer kunna läsa chatten eller kunna vara inne på streamen. Så jag vårdar dig. Vårdar ditt språk. Okej, 74 pers bara. Ja, jag kommer att dra en tomato town, tror jag. Ja, men det är ju jättebra. Tänk dig en liten cirkel. Så vi behöver inte vara hundra. Okej, boys, landa inte vid oss. Döda inte oss. Okej, vi drar tomato. Landa inte vid oss, boys. För men ska du också dra tomato? Helvete. Slut, landa inte vid oss i början. För det blir ni kommer bli dödade om ni landar vid oss i början. Nej, jag kommer inte döda någon. Landa inte tomato, boys. Landa inte tomato. Tjena, jag så välkommen tillbaka. Bra att du vänder. Bra där, hjärta, att du vänder. Du med hjärtglidern. Jättesnällt av dig att du vänder. Visst, ni får landa här, men det är inte så... Alltså, jag landar huset nedervåningen. Då får ni fan ge oss loot i så fall, alltså. Då får ni ge oss loot om ni landar där. Alltså just så, det var så roliga games just nu, bara att förra matchen blev jag dödad, vilket var lite ripp. Jag kollade när du dog där, jävlar vad jag. Alltså shit vad arg jag blev, vet du, arg jag blev inombords, jag var, alltså min hjärna var. Döda inte! Sweet Says dödar! Noel dödar! Döda inte Noel! Man får inte döda någon, vi kör streams, boys. Ni kommer att, alltså ni kommer få ni kommer alltså få bort er rank i det som kommer försvinna och allt sånt. Visst, om man börjar skjuta på er, kan ni skjuta tillbaka, men annars kan inte, alltså... Ingen ska ens skjuta på varandra, det är det som är det konstiga. Vänta, den här snubben, är du fred, tyvärr? Okej, han är nog fred. Är du fred? Bra. Noel bara alltid skjuta och sen bara... Här är jag, det är jag. Det kommer någon där. Vänta, det är jag, QX! Ja, det är du! Ey, no ja, det skin. Är jag. Ey, jag nummer 99, kom ihåg no skin, har du match till mig? Har någon av er match till mig? Chilligrej, jag behöver inte det. Jag har cleaners och boogie bomb. Har någon shotgun? Alltså. Ej. Använd inte riften. Ej. 3 har du. Ja, men det är sånt som händer. Det är personer som inte lyssnar. Som dödar, alltså. Sorry ni som dör. Det är inte mitt fel att ni alltså, dör. Alltså, det är verkligen inte vårt fel att ni dör. Nej, det är alltså jättesynd ni som dör. Jag tycker jättesynd om det. Riktigt mycket. Men Shouty, du vet det där jag skrev på Snap. Wolfleader, köra... Shouty, det är nu vi har chansen. Mycket liksom, custom games. Ja, jag vet. Men jag kommer nog köra mycket i så fall. Tror jag. Men hallå, Jussari, det går ur i sol, eller? Nej, jag väntar. Är det Tio Gaming? Är det Tio Gaming? Det är Tio Gaming. Är det Tio Gaming? Är det Nick om det är Tio Gaming? Är det Tio Gaming, eller vem är det? Vem är det? Det kan jag inte säga. Det är fan. Är det Tio Gaming? Är det Tio Gaming? Är det Ja, Tio Gaming. Oh my, alltså Tio Gaming, din sjuka person, alltså. Vad gör han? Sjuka jävlar. Han är jättekim. Hej, tjena Kraxi! Hej, pump! SMG! Alltså, ligger det inte du? Jag tror inte det är Kraxi. Är det Kraxi? Är det Kraxi? Nick om det är Kraxi. Okej, då förstår vi. Bra, skriver jag visste det. Att då... Jag känner det på skinnet, alltså. Kraxi, kung är du, alltså. Alltså, kung är du, Kraxi, på riktigt. Fucking legender du. Ja, jag måste spita på sig efter. Han börjar skjuta mig. Okej, men då fick du skjuta tillbaka nog väl. Men det är det jag säger, alltså... Skjut inte på varandra, alltså. 66, alltså kvar, alltså. Fett nice. Minis, let's go.
Jag också minis. 72 alltså, kungen du. Ta bort era shotguns, håll inte i shotguns alltså. Tjena, för det... Filip, håll inte era vapen för då blir vi jätterädda och då kan vi... Håll inte i shotguns, er. Håll inte i pumps, håll inte i tax. Bra att ni håller i pickaxe, ja, för det är så mycket mer fredigare. Väljare. Eller man kan egentligen bara göra såhär bara, BAM då! Jävlar alltså. Fucking kungen du har. Kom ihåg att jag nummer 9 som dödade inte mig. Du är så riktig igen. Hej floske. Ser du kanske? Någon länkar DC, jag ska en DC. Inte Discord, du ska en DC. Jag vet inte. Någon legender i alla fall. Nu ska jag fixa lite sten, för det var därför jag tänkte hoppa här. I vår fett nice alltså, vad nice. Man inte får döda varandra, döda inte varandra. Support tease och så missar ni en streamad video. Och så gå och klicka på ringklockan också så hade vi blivit fett glada alltså. Ja. Ni gör verkligen, alltså alla ni som är inne, ni gör verkligen varandra. Nej, jag vill inte ha den, jag vill inte ha den. Vi brukar ligga på ungefär jättelite tittare, alltså såhär mindre tittare. Vi brukar ligga på typ, jag brukar typ ligga på 70, alltså 60. Jag ligger på, men jag ligger också på typ mellan 20 och 30 ibland och så ibland ligger jag på typ 40. Som ja, vanligast. Och nu, men nu ligger vi på det här. Nu alltså, om jag skulle gå vanligt nu, alltså bara gå tillbaka till vanliga solos, inte customs. Då skulle det nog gå jäkligt bra. Tack så jättemycket för minen alltså. Tack så mycket. Vem är? Vänta. Nej, alltså, då, men alltså nu tror jag det hade gått bra i så fall. För att nu har vi kört där och nu har vi fått jättemånga subs. Som typ är såhär fett goa liksom. Och det är mycket med pengar nu. Vem är det? Jag ser inte vem det är. Nej, jag ser inte vilka ni är alltså. Gender är ni. Jag måste se inte jag hjälp mig att skriva. Alltså, jag kommer ihåg det. Trash då, alltså vilken legender. Håll inte i chocken den snälla. Jag håller med. Håll inte i chocken. Tack så jättemycket för ditt vapen. Kan du typ ge mig sten? Jag skulle gärna vilja ha lite sten här om jag kan fixa det. Håll gärna inte i chocken men. Tack så mycket. Kingeru, du. Alltså kärlek till dig alltså. Du är en riktig legend. Fan, legend är du alltså. Jag behöver ingen mer sten. Det här är Tio Gaming. Fan har alltid vit på pickaxe. Tio Gaming. Jag har varit live i 4 timmar nu. Vad vill du? Åh, hallå metallet. Nej, metallet. Du tog upp metallet, blå fotbollsskin. Metallet. The metal, så att säga. Håll lite shotgun, tack så mycket. Håll lite shotgun. Vart ska vi? Jag ska in till Wailing och vet, ta riften. Så det står snart, alltså vi kör scrims. Tjena, not to you hyper, kan du välkomna till mig. No skin dödad, nej. Är det han där Melleboy igen alltså, då blir jag riktigt arg på honom alltså. Och nej, flygplan dödar alltid. Men nu är det inte en dödare. Han kommer med ett flygplan. Nej! Åh, oh, han körde iväg. Var? Han är min vän, den no skinen alltså. Nej, vi måste vända! Vi kan inte ta riften. Hur giftar jag? Det är ganska svårt att säga, men jag kan visa efter matchen när ni giftar. Kan jag köra? Här, hoppa på. Boys, hoppa på mitt rosa flygplan. Ditt rosa flygplan, hoppa på. Så många som kan. En till kan få plats. Nej, vad giftar. Kasper H07 dödar, skriver han i chatten. Död, alltså du kommer bli så bannad. Alltså, du kommer... Ja, alltså. Han blir jättearg. Kör du sån fight i fjällringen eller? Hello! Kör då. Va? Jag ska forma lite. Ja, det är fjärde cirkeln, men vi kommer ha ungefär 50 kvar i den cirkeln. Tjejer. Alltså tack alla ni som inte dödar, alltså ni gör verkligen det mycket. Jag måste roligare. Ha AR, jag måste ha AR, shotgun och light bullet sen. Ja, alltså det är King så schysst av er som inte dör. Kingar du? Alltså om Jönsson-skåden skulle köra här alltså. Om Dulles pappa skulle köra här, han hade blivit lite arg alltså. Jönsson-skåden har varit inne Jönsson. På min live. Men det var innan de blev stora. Vänta, vad är det här? De hade typ... No skin, vad gör du? Nej, backa! Vad gör du? Hallå, vad gör du?
Ta bort ditt vapen. Hallå, någon ska ta bort ditt vapen. Eller så dör jag det så. Sådär. Har du sniper? Har någon sniper ammo? Jag är 19. Alltså vilken legend. Vilken legend. Aj, vilken legend. Vilken legend. Vilka legender. Kom, boys, boys, boys. Hallå, 10. Alltså vilken legend. Han där har dödat andra. Det var därför jag dödade alltså, vilken legend. Vilken legend. Vilken han legend. Han där har dödat andra. Bra Sakis att du sa det. Vilken legender. Melleboy döda. Let's go. Nej, tack så jättemycket bra, för det här. Bra, att, bra att ni sa det i chatten. Bra att ni sa det. Du och Scream. Nej, det är tyvärr solo Scream just nu. Men ja, alla kan joina. Tjena Essence. Glöm inte sub om ni är nya. Så når vi 4800 subs. Next. Alltså jag har gått upp 300 subs idag. 338. Aj, aj, kapten. Kungar. Någon dödade alltså, mig, det här är typ som våra, alltså fan det här är vad typ jag dödade mig. Melleboy dödade mig. Melleboy alltså, den där killen alltså. Den här, trash heter den. H-A-H-A-H-A, trash. Så tråkig Melleboy. Men bryr dig inte, bryr dig inte. De vill ha uppmärksamhet, de vill att du ska bli arg. Hammer 72, nej det är han som är i mitt flygplan. Okej, vänta, hoppa. Du, jag vill bara fråga dig. Du som är min flygplan. Har du dödat personer? Bara jag, ja eller nej? Nej, nej. Praxi, nej. Har du dödat personer? Ja eller nej? Alltså jag kommer inte bli arg på dig. Jag kommer inte bli arg på dig, men det är bara så. Har du dödat personer? Ja, kanske han dödade mig. Kanske han dödade mig. Det är Anonymous. Det är han som dödar alla. Det är han som dödar alla. Tack så jättemycket V22. Tack så skitmycket V22. Vart är han? Ja, jag skulle lita på dig V22. Jag vart vet inte han? Jag vet inte var han är. Någonstans i Loot Lake, fast han dog tror jag. Jag tror han dog. Han dog. Gjorde han? Ja. Ja, det är det. Tråkigt, jag har aldrig mer kan få vara med på sådär längre. Jo, men det var en av nej, men alltså, jag menar två gånger i rad, alltså det är skittråkigt. Man vill ju kunna lita på folk. Är ni kör sol eller? Ja, det gör du. Det hinner du. Du hinner typ på solos. Alltså tack alla som är inne på streamen. Shouty, du får typ läsa lite meddelanden. Tjena Elliot, tjena Shouty Big Fan, kan du välkomna till streamen? Nej, nu blir alltså, ska jag dra en 360 no scope. Jag kan snart inte lite på personen, men jag pallar inte köra där snart nu. Det är jättekul ni som verkligen lyssnar. Kolla nu vad många det är som verkligen är här och lyssnar. Självklart här ska streamen vara på också. Fuck you team. Får jag dra en? Jag får dra en no-scope på er. Alltså, sluta klappa, jag vet. Ej, tack så jättemycket för dina sniper-ammo. Det regler, ingen stream-snipe, inget döda. Fjärde cirkeln, då får man döda. Som streams. Nej, vi är 22, jag kommer inte göra det. Inte så jag kan hugga pengar. Kasper dödar. Ja, vilket skin har han? Knallsy, bara du som kan säga vilket skin han har och vilken backing han har. Låt mig no-scopa er. Snälla, vad fan är det jävla scream som spelar nu så? Nej, alltså vi är 22, jag pallar inte det. Vad skrev han? Jag menar att jag ska köra en bara match där alla dödar från början. Då kommer jag bli mer streamsnappad än vanligt. Men ni måste... Ni är överallt. När man röda i fjärde cirkeln. Jag missar alla skott. Subba på Amelle. Vad är subba på Amelle? Vad menar du med det?
Time out. Jag ser sämst. Ja, så tyckte jag med. Nej, du. Alltså, späckar du mig? Nej, det var någon som skrev det. Så det här går svinbra. Kolla, Filip. Du har lite alltså, vatten. Alltså, vad bra det här går, alltså. Jag är så jävla stolt över mig själv. Ja, Andreas skrev. Hittar du på mig? Ja, det är kanske. Jag ser upp något. Nej, känner jag Filip? Jag tror jag sa det igen. Jag är lite såhär. Kan ni inte köra minigames med mig? En Sverige på skin dödade mig. Aj, jag missar alla. Alla man droppar får, sex ammo. Kan man bara droppa inte teama just, man får teama just nu, men sen får man inte teama. Men åh! Give me out of here. Okej, kan alla ställa sig på den här rampen? Alltså jag säger bara, skitsamma. Alltså på riktigt, det är bara tråkigt när man dör där. Alltså det är bara tråkigt. Okej, boys, hugg inte sönder, hugg inte sönder. Ställ alla! Okej, så här, om ni ser här. En röd poison playmaker. En röd poison playmaker. Jag vet inte, han streamar på Twitch. Om ni ser en röd poison playmaker, döda honom. Han dödar andra. Hey, start the stream! Start för stream som 2 minuter ungefär. Gillar du donken? Nej. Gillar du min jag? Ska quickscopa sönder skiten. Nej, men jag vill. Alltså. Jag vill på att sitta. Det är väl lite gött. Vad är det? Så har det där. Tiara Gaming. Sverigeskin dödat. Döda Sverigeskis! Fotbollssverigeskin! Så dödar ni tjej, skin, fotboll med röd. Någon sjuksnubbe som vill döda mig fotbollsskin, jag behöver dem. Okej, man får döda varandra om 30 sekunder. Eller nej, inte om 30 sekunder. Efter den här cirkeln har kommit. Ja, efter cirkeln, ja. Tack. Kan ni forma trä åt mig? Jag behöver trä. Jävlar, vilken aimbot nu är igenom. Tack så mycket Anton, riktig legendar Anton. Tack så jättemycket för din sub. Vi kör screams just nu, om ni vill vara med, det är helt gratis. Eller, och det enda ni behöver göra att subba och klicka in klockan dock. Oj, shit, förlåt. Jag har 41 kvar då. Åh, men det är så tråkigt, varför kan inte vissa... Det är bara 4 som har dött sen du varför kan inte vissa match? Bara lyssna? Varför kan man inte bara lyssna? Man får döda varandra om en minut och en sekund. Tack så mycket, Ninja, riktigt legendar. Om alla subbar så når vi 4800 precis nu. Okej, alla subbar om ni inte gjort det. Subba nu så ni är det klart. Så når vi 4800 nu. Kux, vad heter du? Alltså där. Jag heter Elliot. Du då? Elliot. Jag är William. Vet inte vad du heter. Eller så William. Aha. Vad tyckte du alltså? Kux. Vet du inte? Jag bara vet inte. Så. Tjugosjöndes. Va? 1750 redan, sånt 1-8. Det var sjukare det alltså. Tack så jättemycket. Jag har 260 tittare. Har du det? Ja. Jag har 116. Vad bedöter snart? Boy, snart. Var beredda. 5, 4, 3, 2, 1, go, kom igen nu! Nu kör vi! Ja, alla, nu kan man döda varandra. Han är 2 HP. Varför alltså? Låt mig medda klar! Star Street! Jag säger kolla jättestopp Mirko, så ni får vara beredda. GG alltså.
Wait for the dance, wait for the emote. Oh, there it comes. Oh, sweet snipe. Nej. Oh, GG Star Street, riktigt bra kämpat där. Bra, snygg snipe. Cool, jag tror tjejer är jättesnabb. Glöm inte sub om ni är nya, så hade uppskattat riktigt mycket. Vi är 30 subs ifrån 4800. Det hade varit riktigt, riktigt, riktigt nice om vi nådde det. Hur är du då, alltså, som byggar saker? Är du? Oh, wow. Han använder dock all sin match i en buildfight, vilket är jättegött. Noah, gå för mätet så ligger uppe på berget. Aj, jag hoppar inte ner på personen. Jag är ny. Tjena Tuva Larsson, välkommen till streamen. Hoppas allting är riktigt bra med dig. Välkommen Daniel till streamen. Glöm inte subba alla som är nya, det hade uppskattats riktigt mycket. Och klicka, alla som är nya subs, klicka i ringklockan. Klicka i ringklockan så hade uppskattats riktigt mycket. För det är den som gör att ni får notiser. Det är den som är typ viktigast. Tack subben Axel, riktigt legendru. Tjena Blade Power, välkommen till streamen. Välkommen tillbaks, du har sagt hej flera gånger alltså. Aj, Noah Hockey. Vänta, jag vet inte. Alltså, jag kommer när som helst. Så bokstäver på custom hits, vad menar du? Skriv gärna i chatten dock. King är Adron. Gör som Adrian, subba och klicka i ringklockan så ni är riktiga legender. Och kan vi nå 400 likes på streamen så hade det varit riktigt, riktigt nice. Oj, han blir manglad. Han är död. Noah Hockey is död. Hej, tjena Kalle, välkommen till streamen. Jag hoppas allting är riktigt bra med dig. Hur går det? Oj, ja, det går väl bra antar jag. Det är 19 personer i den här lilla cirkeln. Vi kör custom games just nu, så kom gärna in och så. Eller kom gärna in och lira med oss. 17 kvar. Nice. I wanna be popular. Du är kung. I'm healing. Rodelkungen, 69, kom igen nu. Kom igen nu, brodan! Det är den här kungen, alltså. Han kommer inte köra mig igen. Åh, Rodel, kom igen nu! Sätt dina skott! Han säger Kåren så här. Du tar dem. Ja, och försök bara att säga inte så. Du är kung, men du får inte säga som andra. Det tycker jag inte är schysst. Ej, 300 tittare snart! En tittare ifrån 300 tittare. Jag säger bara Kåren. Det är då exakt det jag sa. Ja, exakt det. Ja. Lova is back! Nej, Sestima! Vad kungar det? Jag vet inte varför jag sa no. Vem är det? Sestima! Nej, det är en som gör shadow med... Han är 06, jag brukar känna. 87 likes på streamen, lämna... Aj. Noah is back! Lämna likes på streamen. Sorry, jag sa att det var en folk. Okej, och alla som inte, verkligen inte har prenumererat, sprid kanalen, likat eller klickat i ringklockan och humra. Allting sånt, ni vet allting sånt. Jag är jätteändan nu, så gör ni min dag helt enkelt. Ni hade gjort verkligen hela min vecka, hela min månad, hela min år, så att säga. Hela så mitt jag liv. Gör gärna det. Hela alltså, mitt liv. Men, lämna sig. Riktigt lenar du alltså. Jag måste typ öppna mitt fönster för det blir inte kallare. Nej, vad? Glider är sista. Aj, jag har köpat. Aj, vilken god play. Kom igen nu. Gegen år alltså. Han har 40 spectators. 40 spectators plus typ 500 som kollar på honom. Jag måste öppna fönstret. Kommer strax streamen. 300. Han har 500 som kollar på honom typ. 130 eller 140. Åh jävlar, vi är typ 500 tittare. Ja, alltså tänk här, Nora, han har 40 spectators plus 500 typ. Alltså, det är sjukt. Vi tar koden alla, efter nästa, eller innan nästa match. Så ja. GG Nor! Aj! Han dog, han har kung Tarsan första killen. Aj, ja, det är GG i alla fall. GG. Han är kung Tarsan. Jag är sjuk namn. Kung Tarsan i hand alltså. Ni kom legender. Snart i alla fall. Nej, kung Tarsan. Vilken king du är, kung Tarsan. Kung Tarsan, gang, Tarsan. Let's Tarsan gang. Kung Tarsan. Vilken legend du är alltså. Kung Tarsan med en kill också. Jag hade också en kill dock. Jag delar en live. Det hade uppskattats riktigt mycket om vi kan dela allting och sånt.
fake, vad menar du med fake? Vi kör just nu med er tittare. NG, ja det är, ja. Tack så mycket. Gabs, king är du? Jo Liam, du är en riktig legend alltså. Du sitter och du gifter mig seriöst. Hur har du webcam på PS4? Hallå, är det någon som vill gifta mig? Alltså är det någon, jag känner bara såhär, är det någon som vill gifta mig lackpickaxen alltså? Den är bara riktigt nice. Säg Jonsson istället för att Jonsson är jävligt mycket bättre. Det ska jag inte ens. Tjena Vintage Night. Den är riktigt nice, Glowstick också är riktigt nice. Oh shit, jag trodde... Någon sjuk legend som skulle vilja ha donation. Jag blev typ skugga på mitt finger, jag trodde det hade blivit svingammal. Adam är på PS4, donation med ett skin om ni vill. Aj, så nu är det tyst, nu är det tyst. Nej, ska jag vara. Den här pickaxen är sjuk. Okej, vänta, vi måste dra koden, boys. Vi kommer dra koden. Det kommer vara en tredjedel som kommer kunna vara med. För det är 100 eller det är 100 som kommer kunna vara med. Så jag subbar om ni är nya, så når vi 14 subs ifrån. 4800 subs. Kod, vi drar koden nu. Kan vi få lite hype i chatten? Kan alla spamma hype? Kan vi se hur mycket hype vi kan få i chatten? Okay. Så lägg upp det på Instagram. Kan vi specificera hur mycket hype vi kan få i chatten? Ja. Hur mycket hype kan vi få i chatten? Spamma hype, boys. Hur mycket hype kan vi få i chatten? Var beredda nu. I DC hur mycket allting... hype kan vi få i chatten? Jag kommer inte skriva den i YouTube. Jag skriver den bara i DC. Men ni kommer hur mycket hype i chatten kan vi få? Men det kommer inte... Jag är inte med i DC. Nej, men jag säger det. Okej, alla hypar, hype. Vad beredda nu? Jag lägger upp är du nu. Hallå, är du beredd? QX, är du beredd? Ja, jag är beredd. Så, ja, beredd tack, tack. Vänta, är du beredd? Koden? Ja, jag är beredd. Vad beredda nu, Kjolman? Koden är FFR4. Vad sa du? FFR4. Nu kör vi. 10. FFR4. Vänta, chilla. FFR4. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, minus 1. Nej. Okej, let's go. FFR4. Nu borde alla... Nu borde de som kan. Så det är Måns. Baby. Ey, just kom in. Bra vånt att du skriver i chatten, en riktig king är du. Ja, gött. Det är Screams igen, fjärde cirkeln. Döda inte i början, alltså jag blir jättebesviken på er som dödar. Ja, men nu, ja nu, döda är det inte alltså. Måns Lundqvist här nu också. Jag är kom Tarsan, AC Mon Gig alltså. 60 kommer, gött. 60, det kommer bli slaktad bara så du vet. 99, hur fan kan du komma med 99 pers? QX, där är du va? Är det du? Är det du? Är det du? Gang. Hey, floss gang. Woo. Hey, let's go. Alltså, tack alla som subbar. 3 subs ifrån alltså. Det är sjukt alltså. Oh, fame. 60. Fan vad sjukt. Kan du driva? Kommer alla jag kommer inte med. Nej, det är tyvärr. Ingen dödar eller? Det är jättesvårt. Nej, ingen dödar. Det är en tredjedel som kommer med. En tredjedel. Och om ni inte kommer med så kommer det komma upp error. Det är tyvärr en tredjedel som kommer med för det är 100 pers. Som kommer med, men vi har 300 tittare så och plus Shouty som har 200 tittare. Nej, 120, nu överdriver vi inte, jag har 120. Jaha. Hur många tittare sa jag att du hade? 200. Jaha, Knulla din mamma, nej tack, det är lugnt. Det är lite, lite otrevligt. Landa inte vid mig, boys. Landa inte vid mig. Landa inte vid mig. Landa inte vid mig. Jag landade i block typ. Typ det block alltså. Typ inte riktigt. Eller du då? Vad sa du? Var landar du? Jag landar flash. Landa inte vid mig. Landa inte vid mig. Jag landa drar Jerusalem. Inte. Men alltså fuck you, landa inte vid mig då. Jag vill ha Jerusalem. Ha inte uppe vapen eller någonting. Döda inte varandra. Är det Nogops? Nogops, är du safe? Är du safe med mig? Är du safe med mig? Baby. Oj. I wanna do. Ey, men döda exakt samma skit som mig. Vi kan, det här är jättebra. Du, det här är skitbra. Vi kan trolla. Vänta. Ja, just, jag kan inte se namnet ändå. Yes, det är jag, Nogops. You landed with me, boy. Varför stream sniper? Oj, men... Oj, nu kommer men... alla stream snipers. Gå inte i vägen. Ja, samma här.
Jag har väl jättemånga med mig. Fan, gött om man inte har YouTube då, eller? Gå inte i vägen! Jag håller på att hugga med. Alltså, fan vad skön du är! Nej. Alltså, vem är Jonsson? Jonsson. Ja. Ja, oj. Adda på pisbra! Alltså, din sjuka. Du är sjuk. Alltså, du får det här. Okej, nej. Alltså, nej, ni är sjuka. Ey, kolla, det är två legender här. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket, med dig som droppade ut den. Eller alltså, legender. Alltså, jag vet inte hur mycket jag ska tacka. Tack alla som droppar alla saker. Tjena Bullseye, du ser jävligt för. Maggie, jag har 7500 V-Bucks. Maggie, kungen. Det är när man kör custom. Du Bullseye, har du en shotgun? Jag kan droppa till mig. Fråga inte om giftings från andra. Det gör det bara inte, det är inte värt. Bullseye, har du någon shotgun på dig? Du, default, har du en shotgun? Oh, det loggar den här. Håll inte i shotgun, håll era pickaxes. Håll era pickaxes, upprepar. Håll era pickaxes. Alltså boys, ser ni, jag nummer 99. Om jag råkar pickaxa er, jag gör inte det med mening. Eller jag vill inte döda er. Oh, minis. Jag kanske råkar eller? Alltså, vi är sjuka. Oh, wow. Jag råkar sätta ut rocket. Maggie kung, Håll gärna i pickaxen. Kan jag trusta er? Rör dig bara mycket så. Och håll gärna inte i vapen, King. Ja. Håll gärna inte i vapen. Er. Men du är en jätteking. Du är jätteking. Är du flygplanspojken över Paradise? Lite, eller kan jag trusta dig? Ej, han också. Kom inte tillbaka, jag åker gärna med om det är så. Jag vill gärna åka lite flygplan, jag kan inte gå. Skulle du kunna komma ner hit eller till... Har någon någon shotgun till mig? Ungefär, jag måste ha shotgun. Ungefär mellan Lucky och Jerusalem. Hon har shotgun till mig! Och jävlar, de här danserna är goda alltså. Vilka jävla kungliga danser. Hoppas ni köpte dem i min support i Creator Corp. Tack för 4806 subs, riktiga legender. Jag kommer inte in, nej, alla kommer tyvärr inte kunna komma in. Men ja, vissa kommer kunna komma in. Vilken spricka alltså. Ja, det är ganska många. Åh, gött! Fan vad sjuk han är. Lars, för det sant. Gifta shout till Lucky. Alltså, Maggie, legend är du i så fall. Men jag ska helst vilja helst vill inte fråga efter grejer koden, så det är så här, vad är koden? Det är bara om ni vill varje game. Nej, vi kommer byta kod varje game. Nej. Varför byter vi ens kod? För att annars kommer andra in som vi kanske inte trustar. Jag älskar. Jag har också en bullseye som är sjuk. Jag skiftar så. Alltså vad är koden? Jag säger den alltid i början. Alltså jag kallar det här... Vänta, det är 92 kvar! Ey, vad sjukt! 92 den här gången! 92 kvar! 92! Ni har dödat varandra. Oj, alltså nej vad sjuka ni är. Tack alla som inte dödat. Ja, alltså jag uppskattar vad sjuka alla är här. Jag älskar det, men alltså herregud, ni är fan igen med alltså. Ej, vad nice. Håll inte era vapen, håll era pickaxes. Tack Subben Rasmus i Lövdal, tack Subben Girl and the Boy. Jag ser såhär typ, alltså du ser folk, nej, jag ser folk överallt och ingen dödar varandra. Jag ser folk överallt. Det är 15 pers vid mig alltså. Kolla, jag kan inte åka någonstans. Ej, de dödar, jag ser dem, de är här någonstans. Var är du, vad är du? De skjuter med minigun. Var är du? De skjuter med minigun. Var? Jag vet inte. Men vadå, vad jag vet, kan du inte prata? Jo, men vi skiftar typ. I bäcken där, ån. Ey, där är jag! Everyone, vilket skin har du? Vilket skin har du? Jag är flygplan uppe och så... Ey, jag är på! Är det du här? Vad många är det är alltså? Nej, jag tror inte vi är på samma flygplan. Alltså, det är typ 20 pers som är efter mig! Ey, här! Är det här du? Flygplanet? Va? Nej, jag är bakom dig. Jag är på ett rosa flygplan bakom. Ja, det här är jag. Alltså, vilken king. Tack så jättemycket. Håll gärna inte i tjockan. Åh, tack. Håll inte i vapen, tack.
Men alltså ni vet, alltså, om jag säger så här, håll inte vapen. Det är inte att jag blir arga på er, utan det är mest för att jag blir lite rädd alltså. Fast vissa, ni vet, vissa kan man inte lita på. Oj jädra, kolla vad sjuk alla är här nere, kolla. Oj jädra, vem är kolla, du? Vart är kolla du? Den här, kolla den här, kolla den här nere här. Jävla många det. Oj jädra, vi är typ 50 pers här. Nej, vi är med också. Alltså i hela lootlink, de förstör hela lootlink. De hugger hela lootlink, jag skojar inte ens. Ja men här är ån, det är typ 20 stycken armé som bara men det är kul, det är allt tänkt att vara QX. Alla ska efter QX typ. Men alla bara, oh my god, QX barn. Nej alltså. Hur är du? Känner Elix, men Linne är inte ens bra så jag vet inte om jag ska ta det som en komplimang alltså. Han har ju gått över till Apex så det är ju inte nice. Här är alltså jag kollar, jag kollar inte på oss jättemycket då. Ja, det är lootlink bara för många gånger också. Hallå, jag får... Ninja. Ninja. Ja, just det. Jag kör då. Vem? Och de droppar det där. Om jag droppar så droppar de. Kan jag få köra fyrhjuling? Kan jag få köra den här? Kan jag få köra den här fyrhjulingen? Wow. Skjuter på mig, de skjuter på mig. Kan du hoppa av? Kan du hoppa av? Hallå? Hallå, de skjuter på mig. Jump off, Steve. Vänta, vänta. Alltså jävlar, det är folk över hela mappen. Ja, den är vart man än går så ser man dem. Ej, sina hockey, 88! Hockey riktigt legender ut. Hallå, det är 88 kvar! Alltså i den här cirkeln! Åh, oh, vad sjukt. Tjena Streaks, välkommen till streamen, kung är du. Det är ju alltså helt sjukt, alltså riktigt snällt av dig att du giftade alltså, QX. Alltså idag låg jag på oh my god, jag har gått nej, upp, no, jag har gått upp 400 subs idag. Jag har gått upp 400 subs. Jag säger bara så här då. Är det som känner för att gifta, ta och gör det till den ni vill gifta till. Alltså ni gifta verkligen till, ni gifta till QX, gifta till Jonsson eller gifta till mig. Alltså det är bara så, gifta till någon av oss. Alltså det är... Om ni vill alltså, ni behöver verkligen inte göra någonting av det, men om ni känner att ni vill... Ni kommer komma i beskrivningen i alla fall. Ta upp mitt match. What the fuck? Fan, jag måste skaffa match. Herregud, jag har inte tänkt på det. Jag måste dra till en ställe med mycket stenar. Finns det ställe med mycket stenar? Oj, jag blir typ skjuten. Oj jädra, alltså det är, oj jädra. Nej, du bullsar, sitter min flygplan, vi börjar önska för lite bassar. Eller hur, boys på boys, alla lyssna på mig, alla ni som är här vid mig. Jag är ballong, jag har ballong på mig. Alla sätter sig på ziplinen, alla åker ziplines. Alltså 24 86 så mycket. Och 86! Åk ziplines så länge ni, Nej, hallå, det är någon som dödar. Åk bara zipline, boys, bara zipline. Mangla ziplinen. Var är ni? Var är ni vid? Hallå, är ni vid där? Hej, du är här! Jag är också vid dig! Jag är också i zipplinen! Ser du zipplinen? Ni förstör! Det flyger så här grejer från den! Det flyger! Alla spammar zipplinen! Enter! Det flyger grejer! Vad är detta? What in the fucking fish? Vi förstör zipplinen! Trash dördar och inte happy igen alltså! Jag kan inte göra något knals! Vad 17! Nej, vad sjukt! Vad är detta? Vad många som dansar! Hej, Bullseye! Kom, vi skaffa lite match! QX, vad är du? Många är det som dansar! Hej, seriöst! Du åker, QX, stanna! QX, här kommer han, du ser mig, ser du mig? Här, jag är precis bakom dig, här! Ja, jag är här! Spring, kom hit! Följ efter mig, vi ser hur många som följer efter, vi ser hur många som följer efter oss! Okej, alla följer efter mig och Shanti, alla följer efter mig och Shanti, följ efter oss! Se hur många är det följer efter! Följ efter oss i ett led! Spring inte framför utan bakom! Alla springer efter! Spring efter! Nej! 2000 kommentarer, Minerich. Du har 2000 kommentarer, kungen. What the fuck. Tack för det subben om tre bästa. Tack för subben, pappa kom. Jäklar! Floss, sorry om jag inte kan läsa alla kommentarer. Men jag då, ja. Eller ni då. Skulle du vilja droppa lite mats? Vi har behövt. Oh my god. Inte träd i vägen, men någon stor sten. Åh, sjuk du. Oh my god. Ta upp mina minis då, gör det. Åh, han tog vårt plan. Okej, kom vi dra någon annanstans, det är lite. Ta upp min översnipare, varsågod då. Herregud, det laggar. Alltså det är, alla är vi oss QX. Oj, jävlar.
Någon där. Åh jävlar, det är folk som kör in. Vad synd i mig. Folk har sett Clinders. Clinders. Det är en bullseye, kom. Åh oh, nej, vad många som dog. Nej. Nej, vad många som dog. LMN 2014, vad håller du på med? Seriös, LMN. Kan du droppa metall till mig? Kan du droppa metall till mig? Det laggar så jävla mycket. Kungar, ni hoppa på, hoppa på. Skulltrooper. Jam. In. Här är inte goda vinnare alltså. Kungar, alltså du fucking igen, vet du om. Rodelkungar, du vill igen. Åh oh, men wow, han hoppar av. Kolla många flygplan det också. Jädra vad högt. Någon kastar i Clinders. Ja. Jag går av, vad är ni? Alla springer in i cirkeln. Alla springer in i cirkeln. Alla springer in i Dusty. Det är Dusty. Nej, hallå, vi hugger ner hela Dusty. Alla hugger ner hela Dusty. Alla hugger ner hela Dusty. Hugg ner hela Dusty. Hugg ner alla träd. Allting. Jag hugger ner hela Dusty. Hugg ner hela Dusty. Vi skyndar oss. Vi gör det innan scrimsen börjar. Hugg ner allting i Dusty. Alla till Dusty. Jag upprepar. Alla till Dusty. Alla till Dusty. Hugg ner hela skogen. Hugg ner allting. Allting. Hugg ner alla. Ja, drabbar saker för kvinnor alltså. Det laggar! Hugg det här också, hugg er byggnaderna i Dusty och allting. Hugg containerna också. Byggnaderna och allting. Ni får inte bygga någonting, bygg inte. Nu kommer alla ha 500 match. Ja. Det laggar! Jag kan inte sugga. Jag kan inte heller hugga. Jag var 70 bing. 73 patch! Ah, what the fuck! Kolla, hela Dusty åker ner! Fan vad sjuka de är! Hela Dusty åker ner alltså! Ja, fucking legender! Wow. Okej, mittenbyggnaden! Ja, mittenbyggnaden boys! Golvet, allting ska ner! Alla måste väl ha 500 mats av allt nu, eller? Kan nej, jag har inte det. Va, har du inte? Det ligger så mycket metaller och sånt. Va, jag har 400 sten. Det är en snubbe som dödade mig. Vem är det? Vad heter? Vad är det? Vad är det? Jag vet inte, men jag kan inte bygga. Jag är i svinlåg till HP. Men vad är det någonstans? Jag är i mitten av Shifty. Eller, Dusty. Dusty. Det är snubbe som håller på dödar. Han har aimat på mig. Kolla hela Dusty. Tja, den var laggar. Jag drar sipplan boys, jag ska fan iväg nu. Hej då boys. Hej, men det är mig. Du är en skit här ju. Vad sjuka de är. Är det så sjukt? Är det så sjukt? Nej! Tjatin! Ta sipplan, ta sipplan! Fortnite, krascha! No. Ingen dödar, ingen dödar! Kraschar du på dig? Nej, det var så som skrev det i kommentaren då. Ja, drar vad sjukt! QX, är det här du? Ja, oh, det är du QX, jag är med dig! QX! Jag har ingen heals, jag har ingenting! Jag behöver heals, jag har fyrhjuling, det är fyrhjuling, det är fyrhjuling! Det är fyrhjulingar! 68 i den här! När får man börja bada? Kör! QX! Kör! In i retail, jag vet inte, jag behöver hit. Nej, de fightas ju 120. Lia Malmgren, jag kommer blocka dig för du... Nej, jag kommer inte blocka fighters, dig, men alltså du får fightas. Inte döda, du kastar klinjer och sånt, du får inte döda. Jag kommer inte blocka dig, men du får faktiskt inte döda, det vet du om. Jag tycker bara det är så tråkigt när du dödar. Nej, vänta, stå stilla på mig. Noskin, hoppa av! Noskin, hoppa av! Hoppa av, Noskin! Jag måste avstå. Jag känner mig inte säker, Noskin. Hoppa av, Noskin! Noskin, hoppa av! Är det någon som kan ge mig bandages? Har du bandages? Noskin, hoppa av! Nej. Oh my god, han har mini. Han har medkit. Jag har en alltså, mini, okej. Jag har mini. Det är maffia. Ej, kära kolver! Varför är det så många vid mig? Jag drar iväg med ett flygplan här då. Ah, det är 65 personer i cirkeln! Ej, kolver, vad sjukt! Välkommen alltså, det var jättelänge sedan. 65 personer i cirkeln, ni kommer laggas. Kolla, det är hela Dusty bort också. Är du, kolver alltså. Ej, de skjuter på mig. En minut ska man börja fighta, eller? En minut är det fight! En minut kvar. Vad det laggar! De om en minut, boys. Jag drar här med mitt flygplan och så ska jag... ska hålla mig upp i luften. Min FPS ligger på 1, alltså. Jag ber dig, låt mig heala.
Lämna mig. Lämna mig. Snälla du. Jag ber dig, lämna mig. Du har tillfört för att lyfta i luften. What the fuck? Tack ut därifrån, annars kommer du dö. 58 pers, kungen är bromsen själva. Tjena Felix, tjena Vixor. Vad är Discord i sekund? DC, eller jag tror inte det funkar kanske. Toska, alltså du får bara skriva in koden jättesnabbt. Döda inte mig. Jag skjuter automatiskt nästan. Jag ska edita sånt. Det känns ni så mycket. Ja, kom med. Alla kan vara med. Alla kan vara med om ni skriver in koden nu, snabbt. Nu får man döda varandra. Döda varandra. Alla dödar. Yes! 57 pers. Fan, jag ska hålla mig i luften alltså. Glöm inte att använda min support kreditkort viking ursäkt 05 item shop. Jag vill bara säga det. För, alltså, wow, det har kört över mig i luften. Vem är som är över mig sådär? Är taggen? Jag är fan rädd alltså. Nej, ut i stormen! Kan du lämna partiet? Va? Hur är jag in i stormen? Vad menar de? Vad menar de? Vad menar de? Hur är jag in i stormen? Hur är jag in i partiet? Det är 51 kvar! Vad menar de? Vad menar de? Hur är jag inne ja, men i stormen? Ni kan, hur är det ni kan inte göra partys. Glöm inte subba och like och streamen om ni är nya så hade du uppskatt. Avsubba på shout eller vad sa han? Ja, det gjorde han. Ja, sant. Ja, nu får han verkligen inte vara med. Men alltså på riktigt. Det enda jag sa var att han inte skulle göra party. Varför blir han så jävla arg? Okej, subba om ni är nya så hade du uppskattat sig. Alltså Cornelio, fuck you, seriöst alltså. Jag kommer alltså bort som en och allting. Inne i våran match. Hur är du inne i stormen? Va? För jag laggar. Så ja, det var laggar. 45 pers. Det här är ju Scream next level. Tack så mycket, BSG Lukas 2008. Tack så jättemycket. Eller vad heter det? Ja, ni gör, men ni gör inte det. Tack så jättemycket för din sub. Glöm inte subba alla andra som är nya. Aha, Sebastian. Ja, men det är lugnt alltså. King är det Sebastian ändå. What? Du kunde inte ta upp någon med metall. Du hade bara 490 metall för mig. Nej, jag hade 500. Och du kunde inte ta upp mer. Jag hade 500. Tjena, Pranktube. Välkommen till streamen. Riktig legendar alltså. Vilken stream? Vi kör inte stream utan vi kör... Tjena, vad heter det? Last hiten. Egna custom games. Och alla kan vara med. Varje device alltså. Till och med mobil. Alla devices. Alltså det laggar så mycket så jag kan inte ens bygga och edita och allting. Oj alltså jag måste inte ta vatten. Subba om ni är nya så du uppskattar riktigt mycket. Hur jag subbar kingar du husår riktigt legendar. Kommer strax, jag ska bänta vatten. Subba om ni är nya, likea streamen. Så de vet 400 likes. Ghost Lundgren, det kommer bli bannad om du skriver sådär. 28 pers. Laggar. Han är sjuk om han vinner här, alltså det går inte att vinna. Vad fin, jag är inne i stormen, jag är inte ens inne i stormen, hallå? Jag dör i stormen, jag var inte ens inne i stormen. Jag var inte ens inne i stormen, hallå? Alltså jag var inte ens inne i stormen! Det laggar, alltså! 22 pers kvar i den där cirkeln! Vi måste börja döda nästan tidigare, alltså Jonsson! Ja. Nästa gång dödar vi typ 3D-sektorn om det är verkligen jag särskilt. Okej, alltså boys. Ska vi köra 3D eller Alfred? QX! Men Krille och tack för Alfred. Kommer strax, vi ska bara gå på en snabb toa. Okej. Lägga Discord av. Vi ska köra 3D-sektorn. Ni kan få min Discord där, eller våran, min Andreas. Går det att köra 3D-sektorn eller? Ja, det gör vi den nu. Gud, vad sjukt. Tack för sjukt att det var så många nu också. Duktigt, alltså hur mycket legender är ni? Ett tag till i alla fall, jag har tagit. Ja, exakt fan. Oh ja, det där Billa Bellbelk 50, han är sjuk med sniper. Du kommer dö, Billa. Nej, ja, vad han är sjuk, mannen. Det där sjuk är han.
kanske var typ 200 mil, men vad det sen? Nice. Kör du och nej. Nej, det var en spamma. Eller spamma, nej, du spammar inte ens, vad fan som var. Alltså alla... Vet du, många som dog... Tre kvar. Vet du, många som dog i stormen? Det kappar sönder. Alltså, ja, det var typ 18 pers. Och 356 tittare! Fan, nej. Vad gud. QX, vi har 500 nej, tittare, vi har 500 tittare, jag har 150. Oh my god, vi har 500 tittare. Alltså alla subbar om ni inte gjort det. Subbar på Shouty också. Han dör! Så hade det varit alltså, riktiga vänner. Alltså man dör i stormen! Alla tar och prenumererar, gör det jättegärna, QX, då gör ni min dag alltså. Om vi når 4900, eller kanske 5000 idag alltså. 1760, 1800, tack så sjukt mycket. Ey, Billa Bellbäck, 50. Han har ballonger! Han kommer dö! Åh nej, han kommer dö. Ta ner hans sista ballong, igen. Jag har skjutit ner ballongen! Det är 70, han har 70 spectators! Döda mig, gjorde jag, Jigit. Han har 68 spectators! Lämna en sub, se på en teaser, så visst att det är en svimmel video, och så lämna en like och svimmel också. Så, lämna en like och svimmel också, så skriv mycket. Jag kommer ur! Nej, men Martin Kingeru! Han hade tre ballonger. Martin Kingeru, Martin alltså. GG, 380 pers alltså. Sjukt jävla. Tjena Sven, eller sällan. Vad sjukt, seriöst. It's the best day. Nej, men okej, sub om ni är nya. Sen är riktiga legender. Alltså 380 pers. Ska vi ta raiden om? Ska vi ta raiden om? Kom få 100 tittare. Ska vi ta raiden om? Nej, ska vi? Ja, vi måste. Jo. Nej, okay. Vad fan, va? Ska vi? Backtittare, typ. Nej, det kommer inte alls. Eller ska vi? Raida bullen. Nej. Vi ska... Ej, Ludde B Gaming! Vänta. Raidar... Eller raida typ. Du är bäst! Ej, Emilio, vilken legend du är! Okej, okay, Emilio, du är riktig legend. Tack så jättemycket. Nu ska vi öppna den. Alltså, Emilio, tack så jättemycket för Sprinkles. Riktig legend du är. Emilio, jag kommer länka din... Ja, gifta mig också! Jag kommer länka dig i beskrivningen nedan sen. Helvete, jag vill ha allt i IT-tjänst. Nej, men alltså, jag vill ha fan ha Lucky Pickaxe. Ska jag använda allt alltså, jag har blivit gift av? Jag vill inte köpa den. Men ingen kommer gifta mig, jag lovar. Okej, här kör vi Emilios... Jag svär på allt jag äger, jag kommer hoppa ut. Jag kommer använda det ni giftar, så, som tack för att ni giftar. Sen kommer ni bli länkade i beskrivningen också. Eller jag kommer skriva så här topp eller så här topp giftings. Tack så jättemycket Emilio för din support där. Tack så jättemycket för din gift alltså. Det uppskattas väldigt väldigt alla, väldigt. Alltså vänta, jag lämnar det så slänger jag undan det sen som helst. Wow. Tack så jättemycket alltså. Det uppskattas från botten av mitt hjärta också. Alltså, vi tar koden alldeles strax och jädrar. Ska vi raida någon? Ja. Ludde B Gaming. Vad heter han? Ludde B Gaming? Ja, ska man länka hans live-video eller hans kanal? Kanalen Ludde B Gaming. Ska du sätta upp? Ja, nej. Ludde, mellanslag B, mellanslag Gaming. Okej, men raidar han inte än, Alla ska spamma! Ja, där har vi han. Alla ska spamma Shoo i chatten! Shoo i hans chatt! Spamma Shoo! Sho i den här killens chat här. Så, nu länkar den här. Får ni... Jo, vi kommer här, att gå in på den där länken jag har länken. Alltså, tack Sweden Pro. Min... Alltså, är det du som Emilio? Tack så jättemycket för din donation. Eller, vad är det Swish? Utryckning Skriv inte Sho i min chat, utan den chatten jag länkar. Vi ska raida folk. Tjena, Strukse. Ja, inte min chat heller. Jag kör en tittare. 40! Så, alla går in. Alla och sen kommer ni tillbaks. Where did I come from? Which land? Oj, which land? 60 tittare? What? Petra, kolla på mig. Men jag skojar. Tjena. Okej, boys, ni måste komma tillbaka sen till streamen. Hur många tittare har han? 96 tittare! 104 tittare har han! What? Han säger till mamma! Hans kompis säger till mamma! Eller hans brorsa! 103! Han har fört... 103! What?
103 kolla på din stream, på hans stream. Alltså jag tror vi gjorde en stad där. Ja, King Harry Sara, alltså riktigt legend. Jag tror vi gjorde en stad. Jag tror vi gjorde en stad. Från 26 subs till 50 på en sekund. 51 subs har han, 51. Okej, skriv tillbaka så att de kommer tillbaka. Jädra vilken raid. Okej, nu kör vi. Nu säg en kod så kör vi. Det är säkert, visst är det skit. Visst är det skit att jag har fett många views. Det var sjukt. Och jävla 55 subs har han. Åh, Joss Dank inne! Vad fan händer? King är du, Joss Dank? Det var jag och Shouty som raidade dig tidigare. Boys, vi kommer länka koden nu. Alltså, King är det Joss. Alltså, vi borde typ dra något game tillsammans någon dag. Så. Ja, vi kommer snart. Kan du länka min kanal? Sorry, jag shoutade inte folk sådär. Ja, det är äkta, annars hade lämna han inte varit blå där. Jag. Oj, nu har nio tittare. Okej, vänta, nu kör vi. Säg en kod. Nu är jag tillbaks tittar här. Kolla på min story, kolla på min snap story. Okej, boys. Ja, det var nice alltså. Vi ville dock ha lite mer tittare i den. Men King alltså. Okej, nu kör vi. Shout out, vad fan. Ja, vänta. Vänner. Vänta, jag ska bara... Vänta, och vi väntar med koden. Glöm inte subba gärna om ni vill vara med på Custom Games. Så hade du uppskattat. Ja, skitmånga. Ringer han på Skype? Vad sa du? Nej, det var... Snapchat. What the fuck? Ja. Alltså, jag hade 103 views på min stream. Ja. Kolla på min Snap story. Kolla på min Snap story. Han låg på sin Snap story. Han har 59 subscribers. Han fick typ 30 subscribers. Vilken jädra raid alltså. Kod, 401 likes, kan vi få lite hype i chatten alltså. Tack så mycket, PP, Abbe, riktigt legend du. Spamma inte i chatten. I'm back in Discord, jag kommer boys. Köra koden strax alltså. Det är grejen. Alltså, jag säger koden ni nu som skriver taskiga saker. Det är därför. Var beredda nu. Ni måste ha tålamod. Var beredda. Okej. Ta bort den gamla kod. Vi skriver in. Ta bort den gamla kod och var beredda att slå in den nya. Lyssna nu noga så att det inte behöver skriva i chatten. Men jag skriver ändå. Okej, lyssna. Kör nu. Jag lägger in den så att alla i DC kan vara med. Jag gillar först, ska vi se. Ja. Ska bara lägga in den här. Vilka har skins? Jag har inte jättemycket skins dock. Ni ser antagligen förhoppningsvis. Kod, vi drar koden snart, nu. Tjena Cytros. Hej, välkommen. Willy Sui, välkommen. Ja, vi väntar ett tag. Han lägger in koden nu. Okej, okay, så koden är... Koden är alltså... FF. Nej, inte FF. FTT6. FTT6 menar jag. FTT6. FTT6. Nej, jag kör på duo. Fan, ja. Solo. FTT6. FTT6. Jag har lagt in den på solo. Så FTT6. Nej, jag kommer inte med. Ja, men du får komma med igen. Kör igen. Fort. 10, 9, 8, alltså. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, kör. Nej, jag kommer inte med. Gjorde du inte? Nej, det står bara checking for updates. Ja, fast du kommer med i så fall, tror jag. 300 tittare, du har många tittare. Ja, det är riktigt sjukt. Du ser ju många som kommer med, jag tror... Ja, jag tror jag kommer lämna, kanske. Jo, eller... Du kommer nej, jag kommer inte med. Fan. Ja, jag kommer inte med. Jag lämnar. 63. Ja, lämna boys. Lämna. 80. 89. Varför måste ni spela med trogna spelare? För annars kommer de att döda oss. Vi vill inte att folk ska döda oss direkt. Det är lite tråkigt. Ja, jag vet Bamsen, men jag gjorde direkt till solo. Hej, King är det KNH. Ska jag göra välkommen Cypos. Vad behöver inte vara det ska jag. Nu skriver man koden här. Ni går in här, ni går in på Select Modes. Sen Custom Options, ni ser Cancel. Var beredda nu, då klickar ni på Custom Options. Och där kan ni... Discord, var beredda nu, jag skriver koden nu. Var beredda. Boys, var beredda, skriv in koden nu. Alla stannar kvar så kommer ni vara med. Glöm inte sub också om ni vill vara med. Där koden, där. Jag raidar inte folk. Koden är KOO0. KOO0. Nej, KOO. Jaha,
K-O-O-0. Ja. 3. K-O-O-0. 2. 1. Bra. Fan vad gött, Jonsson. Jo, du måste komma med. Nej. Men va? Kommer du inte med? Nej. Ja, men fan, får vi köra en till ny? Eller vänta, vänta. Åh! Kom du inte med? Ja, BS alltså. Ja, eller många säger det alltså. Nej, checking for updates, connecting to matchmaking, please hold, please wait. Lämna. Alltså, BS, sorry allihopa för det är lite krångel eller sånt. Sorry. Yes, det är jättemycket krångel. Jag måste typ vara den första som klickar. Okej, okay, boys, vi kör nu. Nu måste jag vara snabb alltså. Glöm inte sub om ni är nya så hade det beskattats riktigt, riktigt mycket. Och likea gärna streamen så har vi 500 likes. Mm. Solo jättesnabbt. Var beredda på solo. Solo säger igen. Solo. Kör vi. Custom options. Koden är... Skriver en DC. Där är koden. DRR5. DRR5. Kör nu. 10. 9. 8, så jag är inne. 7, 6, 5, nej, vänta, vad fan. 4, 3, 2, 1, 0. DRR5, nu kör vi. Nej, 5, jag kommer inte in. Men skojar du? Inte jag heller. Åh, oh, det är så jävla många som söker. Vi borde dra en squad, ska vi köra en squad? Eller så här squad... Vanlig squad? Ja. Custom games, squad. Men varför kommer fan... Alltså varför är det så krångligt, alltså? Ska vi köra det? Det är som en King Kane, en riktig legendru. Ni som är inne i matchen, liv om ni vill. För att ni kommer inte kunna komma med oss. Alltså vad BS det är, bror. Okej, men hur gör vi nu? Hur gör vi? Ska vi köra från skott då? När får man döda vi försöker en sista. Det ska vara tredje cirkeln. Ja, nu lämnar alla. Jävlar, vad det droppar här personen. Okej, okay, lämnas. Sen drar du en snabb kod. Sen annars om inte det fungerar så kör vi squad. Eller om ni vill så kan ni gifta med något item shop. Det är så sjukt mycket kummer. Glassbekälsen är fett nice på som heter. Blink, blink. Ska bara liva OK. Gifta Jonsson, XT19. Okej, alla subbar som inte har gjort det, det uppskattas riktigt, riktigt mycket. Okej, säg koden bara. Så nej, jag har aldrig varit i det till squad. Ja, gör du. Okej, invite me. Engelska provar man. Har du invitat mig på PS? Ja. Yes, okej, okay, ändra till squad nu, boys. Alla ändra till squad, vi kommer köra squad placement nu. Men ni kan köra solo squad, för det gör ändå ingenting. Alltså, det gör ingenting. Okej, skriv in en kod. Måste jag ta bort min kod dock? Jag vet faktiskt inte. Jag kollar bara på en ny skin. Lite snabbt. Okej, kör en kod så kör vi. Vad heter du? Jag heter Elliot faktiskt. Det är... Anes, jag kommer dock unmodda dig nu för du har inte varit aktiv så jättemycket. Så ja, men om du vill bli modd igen så är det bara att du är aktiv. För att du har inte varit aktiv på jättelänge, det är därför jag unmoddar dig. Squad boys, squad! Tack så mycket. Koden kommer här. Squad, lyssna nu. Koden kommer här. Kod, den kommer nu. Tjena Blaze SC, vem är du? I så fall har jag råkat anmodda dig, tror jag. Okay, eller säg vem du är av alla mods. Där är koden i G. Nej, inte G. G. Ett G, U, J igen. Och sen har vi en trea. G, J. J, tre.
fan vad och kan ni, köra, ni kan köra fil alltså. Och ni kan köra de fil om ni vill. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Här är så, Sabel. Då ber jag förlåt, men man, jag bannar folk som skriver taskiga och spammar och sånt. Så det är just därför. Jag kan mitt nummer. Alltså, jag skulle vilja bli giftad den här. Dock. Eller nej, det tror jag inte. Jag tror inte jag vill göra det. Tack subben, sub LG. Välkommen till streamen, Evelina. Så jag kan inte säga något. Let's go. Duck with skills. Jag är kul alltså, okay, okay, då fattar jag. Alltså. Kom, barn, vi måste starta på svenska. Ja, annars kommer ni personer som välkommen till streamen, Dante. Eller många. Känner er nog. Ja, Q-screens, du måste dock försöka bli lite mer aktivare också. Det funkar ej. Alla kommer inte kunna komma med, det är en tredjedel. För att vi är 300 tittare plus shoutis. Det blir typ en fjärdedel typ. Hur många tittare har du, Q-vets? Ska man vara med? Ja, det tycker jag, Evelina. Jag tycker du ska ge en chans. Hur många tittare har du? 300. Ja, 128. Let's go. Alltså fan, fatta! 300 pers! Alltså fatta! Och 128! Vi skolan. Vi har 400, typ 430! Alltså när du sitter i skolan framför 24 pers och gör en skoluppgift, det är fan nervöst. Fatta om 100 pers sitter och fatta om 200 och 300. Och 300, men 500, sammanlagt, vi har typ 530 typ, eller 400, 440 typ. Glöm inte subba om ni är nya. Vi landar, jag vet inte. Landa inte vid oss, boys. Säg alltså, alla regler. Alltså, landa inte vid oss. Ni får landa vid, ni får landa vid och ge oss grejer. Det är jätteschysst. Det är jätte hej då Karlborg kungen du. Det är jätteschysst om ni landar vid oss. Är det fighter 3? Men döda om, inte verkligen ger oss grejer med så allt sånt. Man får inte men döda. Om ni dödar oss då blir det inte lika roligt. Alltså då tycker vi ska döda för den tredje cirkeln. Tredje cirkeln eller fjärde. Vi får se. Så döda inte. Nej, de har minskat till en. Det är bara en kista vid den blockskylten. Vad är det för BS? Nej men det är random, det är random. De har gjort så att det är random, för ibland är det en, ibland är det två och så ibland är det tre. Bara BS. Ja. Jag går lite med för ja, Elen, Disco, banna kan vara med i Discord om man vill. Hatat, alltså, han tjena, det är inte. Han vill inte, alltså han respekterar DC ingenting. Ja, man kan vara i DC för att jag gillar snabbt, ja. Men du måste vara så här trogen och jag kollar inte ut en ranking just nu, så... Då får ni vissa lyssna igenom, vissa får lyssna igenom, vad heter det? Dags att kicka igång nu. Vad heter det? Genom streamen. Jag har fan 500 trä och 500 scener, let's go. Redan? Ja, jag får det jätte... Men det är det här stället. Nej, det är så döda mig, Kommer, jag hör. Alltså seriöst, sluta döda vem du är, alltså på riktigt, du är inte jättecool. Han hade bullsa, tror jag. Jag såg inte riktigt, eller så var det typ mission 96, jag spryckte mig. Racy. Är det för tidigt för varandra? Jag dödar också, en dödar med mig. Oj, shit. Och han dödar. Han har med sagt faktiskt sitt ner, ha? Sitt ner, det är inte jättevärdigt att döda. Du har faktiskt stream och mod allting. Alltså sluta döda, det är typ... Det är typ squad, för de tar med sina jävla kompisar och så jävla... Nej, det är jättemånga. Nej, det är dåligt. Vi livar, för det är... Nej, liv inte. Är... Jag kommer köpa det. Det är redan 20 personer som har dött. Ja, men... Fan. Racy. Tack så mycket, Bluebis. Riktig legend, du. Döda inte varann, boys. Man får inte döda. Det är grejen. Man får inte döda. Oh, shit, Gustav. Vilka bills. Jag är fotbollskinnet nu, brors. Brors. Nej, brors, mamma. Aj, brors. What the fuck håller jag på med? Jag river ner hela studion. Aj, brors, kära brors. Aj, brors, aj, brors. Aj, brors, det är sjukt brors, det är sjukt brors. Vad håller jag på med? Aj, brors, det är sjukt brors. Snälla. Alltså, vad håller jag på jobbiga, med? Alltså, seriöst. Var inte fucking jobbiga. Jag drar ner hela facecamen. Haha, sitt ner, fucking... Tråkig jävel, ha? Ja, men fuck you, Pettersson! Alltså, är ni döva vissa av er? På riktigt? Alltså, ja, nästan att jag skiter i hur många det är, så Pettersson, du blir reportad, ska jag säga det. Vi livar, eller? Ja, jag kommer liva. Jag skiter i, alltså.
lämnar vi. Så vad kul, roligt. Och jävlar, det är 30 personer som har dött. Ja, det här är ingen bra lobby. Vet du, Discorden, ursäkta Discord. Man får inte döda, ni förstör hela gamet. Sara, sluta andra self-mota, du är inte cool för att du self-motar. Du är jättetuntig och tråkig. Vad fan var det där? Noob, noob, noob. Alltså, Benjamin, Tvero, du blir blockad helt. Du kan aldrig mer skriva. Hoppas du har så jävla kul på restaurangen. Ge ranken. Jag kan ge ranken till vissa. Ja, det är inte kul när man dödar, så att säga. Så det är därför vi livar. Hey, King of Duty Gaming. Ja, jag vet, alltså, för att vi ska kunna gå in i en match så måste ni får inte döda, alltså, ni får inte döda folk. Det är riktigt onödigt. Om vi startar en ny så kommer inte de som dödar hinna med. Exakt som man får inte döda för tredje eller fjärde cirkeln, tror jag. Tjena salt kod. Ja, nu kör vi. Ny kod helt enkelt. Vart skriver ni koden? Vi kommer säga den i chatten. Eller jag kommer säga den. Tjena Mindstar, kungen. Du är välkommen till streamen Mindstar. Ja, det är min grej att du måste vara aktiv dock. Okej, dra en kod nu. Då kör vi. Där är koden, där är koden, där är koden, där är koden. Måste inte vänta. KUL9. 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 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Oj, någon tryckte. Ja, det var inte jag som tryckte startade. Oj, jag råkade. Ah, nice. Fan, jag råkade. Ja, jag svär, jag råkade. Det kanske ändå många som hinner. Vänta, jag kan inte vänta. Hej, fortsätt det här med Heistad. Hur många år är du, Elliot? Jag är 12 år och jag fyller 13. Första juni. Kom mes. Du stavar mes helt jävla fel. Så. Jag är inte mes. You're boring, bye. Okej, okay, hejdå. Bara för att jag inte vill möta dig så är det bara... Kanske. Fick error, aj vad det. 34. Okej, okay, ska vi leva? Fast det är dock att vi kör squad, det är därför. Det är en lugn. Vi testar. Alltså 34 är en liten cirkel i squad. Okej, vi provar detta. Om ingen dödar kan det bli bra. Jag är inte 12 år, jag är 14. Squad funkar inte, hur funkar? Lämna. Alltså nej, jag kommer inte lämna, vi fortsätter. Är det så, Lema? Det verkar som att det inte funkar. Gammal är 14, så kan ni köra solo? Ja, kanske. Ja, vi kan till och med säga vart vi landar. Vi landar plötsligt. Jag kommer inte att lämna. Alltså jag måste fan... Fan vad tråkiga. Nej, vi lämnar. Alltså, vi är inte tråkiga. Det är bara synd att ni inte kommer med i samma match. Okej, en sub ifrån 4880. Om alla subbar och klickar in notiserna så når vi 4900 idag. Nej, lam. Ska vi lämna? Alla skriver lämna. Vi kör. Nej, vi kör. Eller? Vi kör tills en dör. Ja, dör någon. Alltså, är det någon som dör så lämnar vi. Ja, det gick för laman. Klart. Vi går inte ens för killen, för det är ändå bara 33 pers. Döda inte direkt, så sant. Åh, det är första de gör, tror jag, dödar. Ja, alltså. Boys, vi kommer lämna. Ta det lugnt. Nej, jag ber. Det är ingen här. Åh, det är en stubbe här med shotgun. Kunger du, tack. En har dött. Jag vill lämna en gång. Jag är fett taskig. Okej, vi kör bara att man får döda alla. Okej, vi dör, kör. Döda. Döda varandra, döda varandra. Jag har ju vapen. Bra, boys. Jag klingar. Döda varandra, då. Boys. Döda varandra.
Är det för tidigt för varandra? Nu fingrarna, nu fingrarna! Fingrarna andra också! Jusson, du är fan helt jävla sjuk. Ja, han är ett hopp med mig, han är ett hopp med mig, han är ett hopp med mig. Nej, vad sjukt. Han är ett hopp med mig, jag går för att vi ska lämna nu, vi ska lämna nu. Chilla, vi ska lämna. Tack alla som prenumererar, riktiga legender är ni. Nej, Kroxy! Okej, lämna. Någonting är på gång nu och nu ska jag aldrig klicka. Din glasögonorm, åh jävlar, vad cool du var då. Här blir man hatad för man har glasögon. Blir du hatad för du har glasögon? Jag har också glasögon. Men jag använder aldrig dem. Jag har också liksom. Va? Tjena Gabbe. Alltså, det är mest bara för att jag vet inte varför jag har dem. Jag hade inte ens något synproblem. Det sätter man på sig så. Hey, what's up? What's up? It's me, Tizemmy. Genom supportkreditkoden Viking05 fick jag kasta dem. De här sitter fett konstigt. Och genom att alla giften är... Ej, det här var dock skönt, fast de är svinsuddiga, bre. Nej, men ja. Tänk så, men SEA Gamer, jag har glasögon, men jag ska, typ, jag vet inte om jag ska använda dem. Jag kommer inte ihåg vad de sa, jag ska typ använda dem, men jag gör inte det. Jag måste börja använda dem, annars kommer jag bli blind. Tjorda! Okej, okay. Det var en snubbe som skrev det. Okej, okay, men säg koden. Vänta lite. Det blev fan suddigare. Först jag ser det Aniston Dominen, när jag kom in på YouTube och säger tjorda. Okej, okay, nu måste vi dra en kod alltså. Ja, boys, ta det lugnt. Vi drar koden. Gör det. Okej, okay, ska jag göra det? Ska jag gifta? Nej, jag inte. Ja, du kan gifta mig. Gifta mig. Jag hade inställt för er, jag skulle köpa gifta er sprinkelsgrejen. Men jag orkar... båda? Jag har redan en. Nej, har du? Nej, jag fick den. Men jag har den, den är helt fet. What in the fisk är det här för skin? Nej, vad skin. Fick du ett skin? Kör en kod nu. Fick du ett skin? Dra koden. Nej. Hallå, du måste dra koden. Walla bre. Det här skinnet är så jävla stort. Walla bre, gifta mig, sprinkelstod då, bror. Walla bre, walla bre, jag vill ha bro, walla bro, kan de gifta mig finisher eller? Jag kan gifta dig någonting. Nej, jag vill inte köpa, jag vill köpa något asnice. Okej, okay, koden är helt enkelt. Lyssna nu. Bredda i DC, så kör vi koden. Nu drar vi koden, boys, stanna kvar, nu drar vi koden. Koden är helt enkelt. Alltså koden är NU12. NU12. Är koden. NU12. 10. 9. NU12. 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 5. NU12. 3. NU12. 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 Nej, vänta, det är borta. Jag vet att det stannar på 30. Kan ni joina på 20? NU12 boys. Nu startar vi 25. En... Och nu... kör. Det är som en XD Mac Creamy, Kingru. Nej, jag kör med glasögon. Det var fan typ oskönt. Ja, bort ser du om det var en 12, alltså 12. Som oh yeah, jag skrev error. Ja, men då skrev den antagligen fel. Oh yeah. Jo, Evelina kom med. Ej, alltså, nice. Oh yeah. Är det nu 12 koden? Ja, med små bokstäver. Men bra. Men förlåt. Bra kid, what do you mean, bra? Chef, bra. Jag förlorar idag. Grattis. Ej, 100 pers. Okej, okay. Alla, det är fullt nu. Let's go. Let's go, babes. Åh, det här skinnet är så snyggt. Eller, det ser ut som guld. Ej, 100 stycken. Och reglerna är att man får inte droppa vid oss. Droppa inte vid oss. Ni får bara ge loot senare. Men droppa inte vid oss. Om ni vill ge oss loot så får ni hämta loot på ett annat ställe. Sen droppa. Man får inte döda varandra. Innan fjärde cirkeln. Vid fjärde cirkeln så får man döda varandra. Jo. Man får inte döda varandra. Ingen stream sniping eller någonting. Döda ingen. Någonting är på gång nu. Jag får shout out. Kunde inte vänta. Nej. Du sa fan... Lun 12. Nej, jag skrev i chatten. Så kolla chatten också.
Åh nej, vad många där är. Åh nej, bort, bort, bort. Åh nej, bort, bort, bort. Jag åker bort. Jag drar. Jävlar vad jag gick på det alltså. Vad många som gick på det. Ingen vände heller, fan vad gött. Alla gick på det. Nej, vänta, det kommer två stycken hit. Ja, men ja, men vi ska ändå inte döda dem. Låt oss stanna i en feeling. Nej, nu går det inte Kasper eftersom att vi inom matchen. Fred. Hej, har du minis till mig? Kan jag få några? Jag har minis. Koden funkade visst, eftersom att vi är inne i en match. Det var bara för dig och några andra. Alltså, Malleboy, det jävla svin, ha? Nej, det är Malleboy igen. Nej, han heter Malleboy. Han heter Malleboy. Nej, han heter Malleboy. Jag råkar säga Malleboy. Han heter Malleboy. Okej. Det är Malleboy igen. Är det Scrims? Ja, det ska vara Scrims som inte försöker döda. XD Shady. Ska vi pusha dem? Shouty, upp ner. KD Shadow. FS Layer X. Ja, jag blir taggad. Jag blir jättetaggad. Den här grejen vi har är healing. Man får inte döda varann. Man, alltså fuck you man, ha? Vem är som Gustav? Vem är som mig? Anonymous, fuck you, ha? Anonymous, fuck you, ha? Ska man, får man döda direkt sen? Han ska vi försöka döda direkt? Jag vill typ döda direkt bara. Jag vill typ inte köra Scrims. Jag kör. Ska vi stå rekord i kills? Ja, kan vi inte dra till game? Alla samlas på ett ställe så kastar Isak, vi in. Isak, fuck you. Isak, är det jag som dödade för? Hej, de teamen. De är legender, va? Ni är legender. De är legender. För den här grejen vi har är healing. Jag behöver hjälp. Men alltså snälla. Oh jävlar, han ska hjälpa. Jaha. Alla hjälper Gurra nu. Ja. När vi är med varandra. Solen rinner bort i en sand för jag vet inte lyricsa arna. Alltså jag har alltid anonymis hela tiden. Jag dödar 5 pers alltså såhär som bara kommer mot mig. Ja, Sester, det är ju där ju. Han ser ut som en down, en jävla särbarn. Varför skriver du det, Kåke? Vad har jag gjort dig, Kåke? Alltså, Kåke, hur fan kan du skriva så till en annan människa som inte bor exakt samma värld som dig? Hur fan kan du göra det seriöst? Jag har respekt i det. Okej. Oj, jag råkar liva. jag kommer lämna hur länge sen så ska jag säga det. Okej, vi lämnar. Stream snipers everywhere. Dude, kan vi inte bara köra vanlig squad snälla? Jag vill ha lite vinster. Oh, Gustav dödade mig för ingenting. Ja, men det var inte meningen i så fall. Men jag tänkte så här, ja, nu, jag vill inte chansa någonting. Det är det som intills nu måste look at this. Tack alla nya subs då. Sjuka är ni. För den här grejen vi har är healing. Är det samma kod? Ja. Vad snackar jag om? What am I talking about? Den här grejen. Fy fan vad roligt. Citrus hit and different. Citrus hit and different. Tiden rinner. Jag vet inte hur man lyricsarna. Men det blir inte så riktigt. Det blir alltså ändå. Jag vet inte, för vi är inte jättemånga som jag tror nu just nu som är online så. Men kan vi inte bara köra typ, alltså jag vill köra typ skål. Lukas, sluta hata eller bli bannad. Fan, det här grejer vi gör. Går du köra vanlig då? Ja, ska vi köra vanlig? Ja, det är vi.
dem i sanden. Nej, jag kan inte lyricsarna. I can ändra titeln. Jag ska ändra titeln. Lyric. Tyvärr. Ska vi fortsätta med custom games eller hur gör nej, vi? Nej, jag pallar inte just nu faktiskt. Vi kommer få köra sen senare antagligen. Ska vi köra om typ en timme i så fall? Vi väntar. Inte. Jag vet inte. Jag kommer faktiskt köra... Gör så skad lite, sen drar tack, jag. Men sen kanske jag kommer tillbaka när vi kör då. Tack Twitch Oliver Subgammare för... Nej, Twitch Oliver Subgamare för din sub. Tack Ludde B Gaming för din sub. Tack Texas. Boys, vi kommer inte köra custom games just nu. Marcus, jag menar, tack Max Kring. För vi har kört det väldigt länge, men vi kommer kanske göra det senare. Tack B22, tack Strix Mattran. Tack Hanna Ovredsson. Tack MRN Fade. Andreas Mörk, tack så mycket. Klippe 123 CSGO, tack så mycket. PPAB, tack så mycket. Victor Nilsson, tack så mycket. Hampa Gaming TV, tack så mycket. Axel Chanback, tack så mycket. Det känns konstigt att det inte var i ett scream, en scream match. Tack så mycket. Okej, glöm inte sub om ni är nya, så hade uppskattat riktigt mycket. Tack alla som prenumererar. Ni har gjort min dag idag. Och vi kommer köra custom games senare. Jag måste läsa mig sen, alltså jag kan inte läsa som... Vi landar retail. Vad är din swish? Ja, chicken nuggets. Jag har redan raidat henne dock. Elliot, ändra titeln. Ja, jag vet. Jag har gjort det nu. Vad heter du? Vad är din titel? Typ chill stream typ. Squamberboysen är min. Ja, nu är det 70 inne. Jag tappar jättemycket nu bara för det. Men... Ja, jag har 132. Ja. Aj. Men skit i. Ja, QX är kommit. Men vi okej, vi drar en squad win, sen kör vi mer. Om ni är med på det. Nej, de har gjort om det här stället. Hallå, ska vi dra en squad win, sen är ni på? Fast jag vet inte, jag vill köra lite till. Alltså, jag vet inte om jag pallar kör riktigt mycket. Aha. Dum. Accepta min vän på frågan, jag accepterar min vän på frågan, för mitt fisk är de rödlagda då. Hallå, först har de jättelåga. De ressar. Säg att de är låga. Knocken, jag har inga skott. Kommer den till QX, du får komma och hjälpa QX. Jag fick en, nu fick jag, men jag har inga skott kvar. Jag är död. GG. Ni såg lite aim, Jonsson. Men jag har inga skott kvar, jag hade inga skott kvar. Efter det där. Alltså, kan någon ta bort den där? Tack så mycket, jag gör riktigt elegant. Jag kan inte säga ditt fula namn. Custom nu, när jag redan kört custom ungefär 5 timmar. H-O-R-E-R skrev han. Noscope, jävla coola videos du har på telefon. Dislike. Ja, det kunde ju riktigt sjukt. Trash, alltså. Idag har vi vuxit bara 400 sub, det är riktigt mycket. Alltså, någon moderator, ni måste vara snabba och blocka personer nu, alltså på riktigt. Kod, alltså Max, det är ingen kod, läs titeln. Så. Kör datorer. Fan vad snabbt man lever på det. Oh my god! Nyårsgräns, ja, det är, annars kommer jag bli bannad från streaming om jag inte har åldersgräns. Nej, det är... Nightbot är buggad, så... Kolla Swish, du såg inte ens mycket. Måste man ha åldersgräns? Nej. Men annars kan man bli bannad. Varför är Nightbot buggad? Alltså snälla. Alltså varför har hänt med Nightbot? Ja, Celine, det är riktigt nice. Idag vi har vuxit 500 subs ungefär. Innan stream, nej 400 subs typ. 400 subs. Innan jag drog den här streamen så låg jag på 4400. 4427. Vad ligger på nu? 4891. Jävlar. Det är fan sjukt. Custom games, by the way. 400. Hur många har du vuxit idag? 120. Hey, nice. Salty. Vi droppar blåa.
Fan! Ja, Filip. Tjena K-N-H-N. Hur är du? Går det inte salty. Vet du vem Dulle är? Ja, han blev bannad för streaming. Jag vet vem det är. Va? Blev han bannad? Ja. Det var därför han har inte rätt ålder inne. Ja, just det. Det är bäst! Jag droppar lilla, för jag kommer för långt ner. Pappa sitter bredvid honom varje dag. Bara, eller nej, jag kommer för det blåa. Och sen blir han bannad, för det är fan sjukt. Nu streamar jag hans pappa istället. Mm. Fast Dulle streamar också på den kanalen, lite tror jag. Så är det? Inga du ninja? Dulle streamar ju också lite på den kanalen. Vi kommer nog starta custom games lite senare. Nu kan han picka så. Hallå, vad är... QX, vad är du? QX? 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 What are you doing? He's in, he's like locked. Men jag har en machine gun. Långt bort. Why are you landing so... Why are you landing so long bort from us, you say? Det är därför nothing bara var som de andra. Blood Racer, han kan inte vandra. Oh! Rap Rose. Det var fan bra alltså. Jag kan bara hjälp. Vänta, är det strip som börjar för mig? Nej! Va? De vet att jag är här, de måste gå rakt ner! Varför är det 85 pers kvar? Jag behöver hjälp, Jonsson! Jag kan inte ren på mig också som typ streamar. Jag har launchpad, jag kommer. Vi kommer bli copyrightade för det där introt. Kom, hallå, hjälp, nera nu! Mina mats, min mats! Kom igen, alltså snälla, vad hoppar det så långt bort, alltså snälla! Jag sa blå, alltså snälla, seriös! Alltså snälla! Jag orkat med er, alltså snälla. Det där måste väl fan vara streamsnipers, eller? Ner på mig, bara direkt, de visste att jag kommer vara där. Vad är fucking dåliga ni är! Alltså... Vad dåliga. Jag pallar inte streama till mig, ni får ha det riktigt bra streamen. Så hörs vi nästa stream, hejdå. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Glöm inte att lämna en sub, lämna en like på streamen. Se på notiser, så missar ni en stream eller video. Så får ni ha det riktigt bra. Så hörs vi i nästa stream, hejdå. Gå in på QX Live, by the way.